och titta vad som händer. Jag har den på här så att jag ser. Ja, ser du oss där nu? Nej. Vad är det för något där nu då? Det är bara den här vanliga... Nu då? Nu är det någonting va? Nej. Kan ju ta ett tag. Vi ska se här. Det står att vi sänder live nu i alla fall. Nu är vi ute. Ja, vi är ute. Vi är lite tidiga. Vi är lite heta på gröten idag. 5 minuter så att vi kan bara chatta lite allmänt. Bara för att vi är lite heta på gröten. Är inte det här bra? Därför att tidigare sådana här livepoddar vi har gjort, vi kommit ut sent. Så att det måste ju kompensera. Idag är vi tid, 5 minuter. Men vi kan ju sitta och diskutera lite grejer. Vi kan ju börja med så här lite onödig information innan vi sätter igång med riktiga. Jag beställde ju lite skivor här i veckan. För att Peter Criss skiva kommer ut. Men den ska vi ta på sändningen, den riktiga, när vi börjar klockan. Men jag beställde de här. Har ni dem? Ja. Men vad har hänt med dig? Jävlar, köpte skivor helt plötsligt. Du började köpa. Har du vunnit på Lotto? Nej, det var rea. Ja, vad kostar de då? Vad var det? 75 tror jag att det var. Oj, det var billigt. Har ni de här tråkiga? Ja. Kom igen nu då. På vinyl. Här. Men, är det något att lyssna på eller ska man bara lägga in de här i hyllan? Vilka är det? Donington och... Virginia Beach, Donington här förut. Tokyo 2001, Virginia Beach 2004. Virginia Beach kan du stoppa in i hyllan. Ja, den kan man stoppa. Den kan vara inplastad fortfarande då. Ja. Okay. Den är tryckt i Mexiko står det till och med. Ja, men titta här. Då har vi ju oöppnade både du och jag. Det var ju lite spännande. Ska vi titta om chatten funkar då? Att den är igång. Ja, jag tror det har redan kommit 2 prickar. Jaha. Ja, det är 2 nissar där att vi är alive. Ja, och det stämmer. Har ni något annat att berätta hur är vädret uppe i Umeå innan vi börjar? Här uppe i norr så har vi ju 1 meter snö i alla fall. Så är det. Har du 1 meter uppe i Umeå? Ja. Oj. Jag bor ju en bit bortanför Umeå, lite längre in i landet där och där. Vi har snö. Aha, det vräkte ner här om veckan, liksom flera decimeter. Vad häftigt. Ja, när man har haft snö i 50 år snart så är man ju ganska nöjd med det. Det känns som att blir inte barnen glada? Ja, barnen blir jätteglada. Och särskilt om jag jobbar med mellanstadiet. De är ju överlyckliga och pratar. Och vintern är det roligaste. Och det var ju det ungefär tills man var 14, 15, 16. Sen börjar man ju vara lite less. Det är det klassiska. Det är... Ja, vi har ju typ höstväder här. Ja, det är så tråkigt. Men längtar ni efter lite snö då? Ja, då blir det jul. Jo, det blir ljus. Det är väldigt mörkt, tänker jag. Det måste vara jävligt mörkt på kvällarna. Jättemörkt. Sommaråret om. Våldtäktsmän överallt. Gangsters överallt som väntar och säljer droger. Överallt. Ska de inte flytta dit ner ändå? Marco, var var du någonstans? Våldtäktsmän överallt? Ja, Kungsholmen. De står där och lurifaxar överallt. Ja. De står i kö när du ska stå och låsa butiken. Ja, de står där och kommer bakom mig och vill ta mig. Och sen, nu lugnar vi ner oss. Du får gå in och handla, men ingenting annat. Det är därför du har det här konstiga. För att ni ska förstå, kära publik, att i vanliga fall så har man nummerlappar i en butik för att man ska få stå i kö till att få bli expedierad. Men inte i hobbybokhandeln, där har de här nummerskyltarna utanför. Och nu äntligen har jag förstått varför de är utanför. Och vad har vi för nummerskylt utanför? Ja, man ska ta sådär nummer. Du var ju hög nu när du har besökt butiken igen. Ja, du var ju inte där. Du får ge fan i alkoholen, Bernt. Du ska inte komma när du är full. Då blir det alltid fel. Det är inte alkohol jag går på. Och vi blir snart arbetskamrater, Marco. Varför då? Jag tänker bara jobba ganska nära där du jobbar. Nej, säg inte att du fick det där jobbet. Ja, det fick jag. Nej, fan också. Det var ju inte bra. Då är du jättenära. Vad är det för jobb då? Man ska bara kolla våra inkomster på Kronofogden. Ska du jobba på Kronofogden? Jajamensan. Det trodde man inte, va? Hälsa från mig. Bernt har inte visat sina egna inkomster ännu. Det är dig man ska ringa för att bli av med alla skatteskulder med andra ord. Tvärsom, kära Roger. Det är du som ringer mig, va? Ja. Nej, men det är som så här att... Har ni laddat nu, pojkar? För nu är klockan 8. Nu är klockan 8. Hurra, då börjar vi. Nu börjar vi. Nu är klockan 8. Och har ni sett vilken fin t-shirt jag har förresten?
Har du en egen? Har du sett Johan Crazy Wallin? Nights. Ja, End of the Road-turnén. Ja. Crazy Night, har du sett det? Fast- Det fast kunde ja. du köpa väl- i New York. Ja. Det kunde man köpa Fast i det- New York där. Fast det där är väl fel tröja för kul, va? Är det inte det? Nej, det är End of the Road-turnén. Ja, Crazy Nights. Mm. jag trodde vi skulle göra en live om... Ja, vi ska göra en Alive. Nu börjar vi här. Så att välkommen till Alive, 50 år utav åska och dunder och livslevande spektakel. Eller vad ska vi kalla Alive för egentligen? Vad tycker ni? Det var väl rätt? Det var rätt. Okej, men vad bra då. Då firar vi 50 år och det har ju kommit en box. Och vi presenterar panelen. Vi har Johan Wallin som vanligt. Han har laddat, det har ni sett om ni har varit på våra sidor, så skriver han alltid jag laddar. Som tur hade han kläderna på den här gången när han laddade. Sen har vi Bernt som har tagit en liten tuppelura innan han ska podda och tagit fram. Det är inte de där utgåvorna vi ska prata om, men det är bra att du har tagit fram dem i alla fall. Jaha, nej, Sen det har var väl vi tråkigt. Daniel i snöstormen eller snön där uppe. Välkommen. Du har väl jullov nu, va? Ja, vi rockar in jullovet. Vi spelar Breaking the Law som avslutning på dagen. Live för hela skolan. Spelar du det för barnen? Breaking the Ja, law. jag måste ju lära dem ett och annat om vad som gäller. Där. Blir de inte gillar- aggressiva och konstiga? Nej, Ja, det kanske. Jag vet. Det Vi finns, får ingen, se. det Men finns ju ingen Sivert Öholm som kan komma och rädda er sen. Där. Nej, det är ju det som är så skönt, att de där stofilerna är borta. Okej. Och sen har vi ju Roger som vanligt. Han är alltid, ska ni veta, en skolexemplarisk människa. För att han är alltid här i tid. Han är innan mig till och med när jag kopplar på studion. Så är han där som plingar upp. Roger står och väntar. Så att han är alltid i ordning och redo. Han har redan berättat att han har planer för oss med ännu fler livepoddar. Om liveupplevelser. Men nu får Bernt något att fundera på. Nu vart han lite hård där på köpet. Ja, Ja. kanske. Ja. Fast inte på det sättet som du tror. Nej, det trodde inte jag heller. Så att det behöver inte tro. Men Marco. Marco, Ja. du sa någonting om att du pratade om att vi skulle ha mössor på oss. Och jag har ju alltid tänkt att det här är en mössfri zon. Ja. Men nu ser jag att vi är faktiskt 1, 2, 3 som har mössor. Och det är majoritet. Och det är frågan, Ja, men- Marco, ska du ha en mössa på dig också? Nej, inte förrän på uppesittarkvällen. Då har man mössa. precis. Då är den här fel. Ja, det där är fel. Du får ha någonting alajvigt eller krig som Daniel har. Han ska ut och krig. Och sen, vad har du? Du har visdomsord på din mössa, Johan Wallin. Ja, det är från The Elder. Ja, just Föreläsningen. det. Ja. Vi är gamla innan vi föddes. Precis. Eller vad det står på den här. Någonting. Ja. Så det är fin mörs från det evenemanget. Men vi ska ju börja med Alive och sånt där. Men vi ska prata om en helt annan sak först innan vi börjar hela den här grejen. Och Ja. det är den här. Peter Grattis. Chris. Har ni den nu? Den Nej. där är ju inte alive heller. Den är ju en studioinspelning. Men hörde du vad jag sa? Vi ska prata om någonting annat innan vi ska börja. Något Sätt på, annat. sätt på hörapparaten, Bernt, för gudskelov. Den är dedikerad till Ace Frehley, Bill O'Coin, Sean Delaney och Stan Penridge. Inte Paul och Gene alltså. Nej, han tackar att de finns, men ingenting annat. Den är dedikerad till dem där. Det Och är ju så lite kunde man öppna spännande. den så här. Ja, Kolla. snyggt. Mm. Och så är det ett sådana här hus. Ja, New Så York. sitter det, och då sitter alla filurerna. På CD-varianten så var den rätt så töntig för bilderna var så jävla små. Ja, Men- det är ju alltid det. På LP-skivan kan jag tänka mig att den är rolig. Mm. Då misstänker jag att ni har inte hört den här idag. Nej. Nej, men Jag vi håller har hört vi har ju hört den tidigare, för vi har ju slaktat, eller nej, inte slaktat, utan varit duktiga med den och lyssnat på den och tyckt bra om den. Och framför allt så vill jag minnas en viss Nej, Marco Rovinen. nu Bernt, Jo. Blandar du ihop tror jag. nu sitter du och ljuger ihop någonting här. Vi tyckte om den där första singeln hyfsat, Ja. kommer jag ihåg. Ja. Mm. Creepy Crawlers, den har vi pratat om. Ja, Singel. men det som jag minns väldigt väl, det var hur otroligt salig och Ja. fantastiskt upphetsad du var över designen och layouten, och Ja. i synnerhet för LP-skidorna. Det minns jag. Skivan Vi är var här. kolsvart på båda sidor. Nu sitter den i min CD-spelare där så jag glömde det. Men den är kolsvart på båda sidor. Ser ut som de som har ägt en PlayStation 2 eller PlayStation. De vet att det var svarta
Just det. på baksidan. Den är svart. Så den är jättesvart. Men mitt första intryck, jag såg att det var vissa, så jag har lyssnat på och nu hamnar den i arkivet. Och jag kan säga att ni som ska ge in på den här, det är inte Kiss. Det är Chris. Så att ni är medvetna om det här. Det är inte Kiss, det är Peter Criss. Han fyller 80 år imorgon. Det är en sån Peter Criss. Han spelar trummor. Det är bara han på trummor. Det står det här. Och på pinnar. Han har väl pinnar på någon låt också. Men i det stora hela, jag dissar det inte. Nej. Helt okej, för att jag tog det som att det är Peter Criss. Inte så konstigt alls. Så att kan ni skaffa den, så skaffa den. För den finns inte på några streamingtjänster ännu. Man kan köpa den digitalt om man vill. Vilka har beställt den utav er? Jag har beställt den, men min skivhandlare säger att jaha, den där var ju svår att komma över. Var ska jag köpa den ifrån? Ja, Den då alltså får du en inte- rekommendation. Den finns på Bengans. Ja, det är svårt Ja, för skivfönstret. CDn finns på Bengans, men Ja. vinylen inte. Där får man, vad fan var det? Inte förhandsboka, men man får bevaka. Ja. Mm. Men vill köpa den den här räckte för mig, för jag vill inte ha någon knaster. Men samtidigt ska vi vara tacksamma för att vi kan köpa den i Sverige på Det- något sätt i alla fall. Det är någon Assar Nilsson som har beställt den på LP idag. Ja. Är det heavy metal, frågar Magnus Reuterdahl. Ja, Magnus, nu vet jag att du har lyssnat på den här, så kom inte med sådana dumma frågor. Nej, Magnus. han påstår att han inte har lyssnat på den. Nej, han hade fått väl hem den idag. Tror Ja, jag. men han hade ju bild där han sa, nu tar jag ett glas kava och bubbel Ja, och vin men- och röd. Han har väl glömt bort hur den lät då. Kan ju bli ett strömavbrott också. Ja, det är inte bra med att dricka för mycket kava där. Nej, men jag tror ju Ja, mest det har- de flesta Kiss-fans är ju bara glada att det kommer någonting nytt. Och sen Ja. har man väl inte jättehöga förväntningar. Nej. Särskilt efter den senaste alstret där från 2007. Som Ja, var men den här kommer total bli rolig. Trainwreck. Den här Ja, den- jag tror att den är inte- tror att den är bättre än den. Den är inte all for one. Det här är Nej. inte, det här är, Thank you Lord. det är gitarrer med. Kan du tänka dig? Det är gitarrer. Mm. Och, Får jag då så fråga- att, Ja. Inga Får jag piano, då- gitarrer. Ja, får jag då fråga dig, Marco, nu har ju du en fysisk CD. Ja, Du har en, du har en helt okej ljudanläggning. ja. Och om du nu skulle jämföra det som du har hört strömmande jämfört med skivan. Kan du Ja, men lite då snabbt- låter det ju alltid bättre på skivan. Mm. Det kräver Men ljud på ett vilket helt sätt? annat Ja. sätt. Men i det här fallet då, är det fråga om att det är mera vasst? Är det en bredare Ja, men stereobild? eller? den vi har hört är Youtube-versionen. Och jag vet inte hur den komprimerar ljud på Youtube-versionen. Det har jag ingen aning om. Så att här är det ju CD i alla fall. Och Ja. det är ju bättre än någonting utav det som ligger på Youtube. Ändå. Ja. Och Så om att man, det- om man ska köpa den här i Sverige idag, vad Då är det hamnar man på? Bengans. Bengans sa han. Ja, Bengans får reklam, snabb leverans, lovade att den skulle komma till den 19. Kom i 19. Idag klockan 14.00 i brevlådan. Prassel. Och då Jag är lite gick jag, nyfiken. och så gick jag direkt dit, så skrynklar vi inte sönder paket. Nej, bra, få hit den. Marco, sätt upp Johan Munters sista kommentar. Vad säger han då? Säger han något dumt här nu? Jag förstod att det skulle komma. Thomas Munter. Det här är viktiga saker nu. Det här är viktiga saker. Varför är Det- folk så pessimistiska för det här? Fast Thomas Munter, får jag kan besvara det här. Det handlar lite grann om när man har en relation. Ja, Då börjar man alltid med förspelet. Man sliter inte av varandra kläderna för det är inte snyggt. nej. Utan man tar det lugnt och så har man det mysigt. Och är det någon som vill veta mer så jag ställer gärna upp och förklarar. Men jag tror att de flesta av oss som tittar är byxmyndiga så ni Men förstår. Bernt, det är roligare att bara slita av allting. Så För vem? tydligen är Roger och jag liksom själva sexakten då. Men innan vi börjar så vill jag prata lite till Peter Criss. För jag vill vara snäll Ja, mot absolut. Peter Criss. här. Ja, gör det. Och ni är elaka och dumma här nu allihopa. Nej, inte jag är jätteförväntansfull och jag tänker Ja. absolut inte streama någonting för jag tänker köpa. Jag har beställt CDn idag från Bengans och jag kommer Ja. även att beställa vinyl. Så att jag väntar till jag får hem den och får köra den på stereon.
Kan ni tänka att den här mannen fyller 80 imorgon? Nej. Ja. Nej, inte den bilden. Den fyller inte 80. Jo, Med bilden tanke- fyller Jag, kanske 80. jag sa den mannen fyller 80. Och det Ja. betyder inte att bilden fyller väl 51 år misstänker jag. Ja. Men Men det det stämmer nog ganska bra. Ja. Ja. Så att Nej, det, men absolut jättekul att Ja. Peter fortfarande är aktiv inom musikbranschen och gör en skiva. Det är all heder åt honom. Ja, det är väl Skitkul. jätte... Men nu vill ju Bernt vänta. veta hur han såg ut idag. Så där ser han ut idag. Vänta, om ni backar tillbaka till förra bilden. Jag måste få Aha. fråga er en sak. Du är väldigt seg idag, Bernt. Det ena Nej. stunden ska du se det Nej, och men sen det- ska du det- se det. Ja. Det är någon som pratar hela tiden också. Jo, om ni tittar under armhålan på honom. Kolla på eluttaget där. Behövs inte det en elektriker till det där? Jo. Så där kan det inte se ut. Men vem Nej. sitter och tittar på eluttag på en Peter Criss-bild? Nej, Nej, det är Ace har druckit upp 2 glas där också. Ser Ja. ni? Med tunnorna. Ace har varit bra. Nu är Bernt ute. Där har vi ju han hur han ser ut. Vad är det? Är det 1,5 vecka sedan det här? Eller? Ja. Ja, något sånt. Ja. Ja. Och då är han ju med 2 medlemmar där. Paul Stanley och Gene Simmons. De har ju dragit och haft sig. Men det har ju inte Peter Criss gjort. Han har ju åldrats med förnuft. Mm. Ja. Ja. Så visst är han fin där? Ja, absolut. Ja. Absolut. Och sen Bernt som ser dåligt. Nu ser han lite närbild här då också. Ja, men det är bra det. Ja. Han är väl fin där. Och han tog ju emot och tackade. Och är det någonting ni vill kommentera om prisutdelningen som var? Eller är ni nöjda? Jag tycker de gjorde bra ifrån sig alla 3. Ja, Jo, jag tycker det. Rätt bra tal. sådär. För jag har ju tittat nu på båda Kiss FAQs grej och Destroy Our Lives grej om det. Jag förstod inte, Julian ville ju inte blanda in politik och han lyckades, men det på något sätt så kom det politik i alla fall. Och samma var på Destroy Our Live, att ta det som det är. Alla lägger för mycket fokus på den här Donald Duck hela tiden, jag förstår inte varför. Ja. Låt Jag han tycker bara Donald vara. Trump gör sig bra vid sådana här evenemang. Det är ju det här han är van liksom lite. Jo, han får säga att det här är en Ja. god vän till mig. Ja, Fast han dissade Gene Simmons så himla hårt hela det avsnittet. Mhm. När han var med i det här, när man ska bli så här, vad heter det? You're fired. Ja, vad heter Ja. Han dissade ju Gene Simmons. The stenhårt. Apprentice. Ja. Ja. Han dissade Får- honom. Ja, men då har jag 2 frågor till dig, Marco. Du som Ja. säger att jag är så seg här. Men jag försöker bara liksom lämna rum till andra här. Jo, Ja. det var 2 grejer jag tänkte på. Jag vet att vi har pratat om det, men jag tänkte om det tillkommer någonting nytt. För jag tycker att det är så himla sorgligt Nytt på vad då för någonting? Med medaljen där? Ja, eftersom... Nej, det där är Bernt Journals grejer. Det stänger vi fort, stoppar vi ner i byrålådan och så stänger vi den. Och så Jag tar, har du upp inte det, så tar du upp det där på Bernt-journalen. Bernts teorier om medaljer. Nu är det Ja. 2 reklamspottar för det där Ja. programmet. Jag har inte ens nämnt Berntjournalen. Jo, Ja, det är 3:e gången. så att- Tredje. Ja. Har du någon ytterligare kommentar så ska det vara om Paul, Gene och Peter. Ingenting annat. Inte Monique. Ja, Monique också. Bara Ja, det var dem. henne Ja. jag pratade om. Ja, det vet Jag- jag fan. Du var där och vaskade lite på okända marker tyckte jag. Strandvaskaren, det är Ja. en film, Marco. Ja. Den är riktigt otäck. Nej, men min fråga var helt enkelt så här. Det som vi har sett är ju då allra först så ser vi ju den otroligt ledsna Monique Freely som tar emot medaljen och sin pappas vägnar. Ja. Och det är det enda som man ser av henne. När gruppbilderna tas och allt vad det nu är annars så är hon bara puts väck. Därför att hon ville Och- bara vara med på det. Det har Ja. Julian sagt. Om du hade lyssnat på Kiss FAQ, du som är Bernt-journalen, då hade du Ja. vetat om det här. Men Eller det- hur Daniel? Så är det. Direktsändning alltid lördagar 18:00. Oj. Jaha, det var reklam där också. Ja, men Ja. de är värda den reklamen. Ja. Ibland är det riktigt roliga snack och ibland är det lite segt. Men nu sist var det riktigt bra tyckte jag att lyssna på. Jag hade vissa kommentarer där också så att det var roligt. Men ska vi då prata om det riktiga och så börjar vi med en liten lektion här. Vad är det vi ska få prata om? Vad tror ni pojkar? Liveboxen. Jag tror att vi ska prata om december 2024. Det är vad jag tror. Och då undrar Marco, varför då? Jo, Ja. för de som har tittat på Three Sides of the Coin
vilket jag kanske inte är den allra största lyssnaren utav. Men för en gångs skull så plockar de in en person som de nästan lät prata till punkt. Och det är Jeff Fura. Kul namn för övrigt på svenska. Han berättar hela Kan du historien berätta var han kommer ifrån också? De som inte vet. från USA. Han Nej, är alltså vilket företag, jag skiter vilket land han kommer ifrån. Han är en AOR executive när det gäller boxar och annat och i synnerhet när det gäller Kiss. Han jobbar på Universal. Bra, där kom. Tack. Ja. Ja. Och han tar upp aspekten att de egentligen inte var ute efter att bygga en Alive-box utan de var ute efter att göra en Dressed to Kill-skiva. Och för de har tidigare letat efter det här materialet, de här skivorna som vi nu troligen ska prata om. Men de hittade dem inte överhuvudtaget och det var helt enkelt för att någon hade lagt dem fel. Precis som det är på alla andra företag, någon la dem fel. Och allt eftersom så man byggde upp Dressed to Kill så hittar man 4 av 5 konserter. Och då insåg man det att heureka, då kan vi därav varför de ligger ganska tätt. Sen för den nu som inte orkar 1 timme och 48 minuter så tänkte jag prata lite om dem på söndag i ett program som jag inte får nämna vid namn men som ni vet vad det är för program. Ja, i Barnjournalen ska han prata om det. Ja, i Barnjournalen. Ja, precis. Barnjournalen, ja. Bra. Ja, men då fick vi, men då tittar vi på det som kom ut som första reklam då. Är ni beredda? Ja. Då ska vi se här. Ja, och då var det bara jag som var duktig och beställde den på begäran som de hade där. För att jag är den som har det. Ja, så har du den, Bernt? Men du har ju inte öppnat din ännu. Nej, men jag trodde vi skulle öppna den tillsammans idag. Säg som det var. Du var tvungen att ta en sömntutelur där innan. Marco, du är fortfarande ett litet fint barn som när du, så fort som du får grejerna så bara sliter av plasten. Nej, det stämmer inte. Jag har haft den över en vecka och jag öppnade boxen idag klockan 15.00 ungefär. Förlåt, Marco. Men jag har lyssnat på alla skivorna och det kommer vi komma till. Så att det är det vi ska ha. Men vi börjar med lite annat. Vi börjar med lite historia. Varför firar vi den här skivan egentligen? Därför att min pappa gav mig den i julklapp. Så du tror att det är därför vi ska fira skivan? För att den kommer i julklapp hos dig? Okej. Det är väl att det är 50 år, men jag tror att den har betytt mycket för de som började lyssna på Kiss på 70-talet. Nej, men det är ju en av de bästa liveskivorna genom tiderna. Det är ju unisont att folk tycker det. Den är ju nämnd som en inspiration för många av dagens hårdrockare. Den var ju det som räddade Kiss, räddade Casablanca, räddade hela live-grejen. Så att det är klart den är viktig att prata om och så fyllde den ju år häromdagen. Någon annan som var någonting? Nej, men det var väl genombrottet kan man ju säga för Kiss. Även om de hade byggt upp en fanbase innan Alive släpptes. Men det var väl den här skivan som började sälja. Och att de var ett arenaband efter det. Och för oss fans så betyder det väl väldigt mycket. Den sålde väl in det ännu mer egentligen. Ja, absolut. Och vi hade våra visioner och
och uppenbarelser och drömde om det, hur det dreglades och bombades och allt möjligt. Och Hela sköts tiden. Ja, hela tiden. Det var ju så bilderna var. Det var ju inga andra bilder än rök och eld och allt möjligt. Så att Nej, det, men alltså ha Alive-plattan och poster sida vid sida, det var ju godis alltså. Man var ju helt såld på det här alltså. ja, väggarna var ju tapetserade så man låg där och så lyssnade man och så tittade man på oj. Tänk om man fick uppleva det här. Ja. Och vet ni vad? Det fick man ju. Och det som är så spännande, det var bra att ni nämnde det här om att man fick drömma. För att jag gjorde ett litet kort inslag som har visats på YouTube, jag tror att det var igår. Då jag gjorde reklam för mitt deltagande i den här fantastiska livepodden. Och det handlade helt enkelt om vilka fantasier man hade. Men jag låg och fantiserade om att de skulle uppträda på isstadion eller det som är hovet. Och det var för mig en otroligt viktig fantasi. Medan ni andra har ju bara suttit och tänkt att tänk den som fick vara med i USA. Inte jag. Jag tänkte, tänk om de komma till isstadion och dra på den här jätteshowen som man trodde att de hade. Okej. Those were the days. Men då har jag nästa fråga när vi ska gå in på grejer här. Nej. Får jag ställa den frågan här nu? Det är den här frågan att räddade den Kiss eller Casablanca? Kiss. Casablanca, definitivt. Jag tror att det är en kombo. Jag håller med Roger. Alltså, hade inte den här skivan hänt så hade ju förmodligen både Casablanca gått under och Kiss hade ju också aldrig blivit något mer. De hade ju aldrig kunnat ta in Bob Ezrin och satsa så stort som de gjorde på Destroy till exempel, utan kanske försökt få ut en till studioskiva som ingen hade brytt sig om. Fast det där är intressant egentligen. De hade ju redan bestämt med Bob Ezrin redan i augusti innan skivan släpptes. Jag ska ge en rekommendation till Daniel här. Följer man Rogers dagboksberättelser om Kiss så hade man förstått att Destroyer var väldigt tidigt planerad innan Alive släpptes till och med. Så att det här är hård skola här nu. Så nu är det pisk här nu. Det finns en liten detalj här som ingen faktiskt har tänkt på i den här gruppen. Eller vi har inte pratat om det så mycket. Jo, Roger har faktiskt nämnt det här lite grann. Jag håller på och lyssnar på Geddy Lees biografi, alltså Geddy Lee som är basist i Rush. Och han pratar om en fantastisk grej som jag inte har talat om förut. Och nu får ni säga till om ni har hört det här eller inte. Casablanca skulle nämligen teckna kontrakt med Rush. Men de passade på den. Och jag bara tänker så här, om Rush också hade hamnat på Casablanca, vad hade det gjort för vår helhet? För då hade det funnits ytterligare ett sånt här hårt band. Eller hade de drunknat i det som hände för Angel? Det är så mycket frågor som helt plötsligt bara dök upp i det här. Ja, Rush hade ju varit en bra investering jämfört med de här änglarna i alla fall. Änglarna var ju ingen bra investering överhuvudtaget. Det sker sig ganska fort. Men här hade de faktiskt lyssnat på Rush och sa det, det är lite så här, lite fin grej, man ska förstå det och då blir det lite, och han Mr. Casablanca, det var ju knappt att han förstod Kissens en gång. Jag tycker det Rush vi har fått är alldeles tillräckligt. Jag hade gärna inte sett något mer. Okej, är det så illa så att du hade bara tyckte det? Ja, men då ska vi se. Vi vet ju att Eddie Kramer har gjort massvis med grejer på den här skivan. Förstörde han originalskivan eller inte? Alltså, vad menar du då på den remasterade delen? Ja, den riktiga skivan. Förstörde Eddie Kramer den riktiga skivan med alla overdubs och överinspelningar som vi har hört på alla föredrag och allt det. Förstörde han liveupplevelsen eller inte? Nej, klart att han inte gjorde. Han förstärkte den ju. Och så länge vi inte hade hört de här livespelningarna som vi nu kommer att prata om så han använde ju det bästa, det göttaste och satte ihop. Och publikljudet till exempel funkar ju bra på live. Däremot vet jag inte hur han tänkte på live 2 som jag tycker är betydligt. Nej, det kan man fråga sig. På live så kändes det ju live. Och sen har förstärkt explosionerna på ett bra sätt. Jag menar, hör bara de där bomberna i Deuce. Jag undrar om de lät så där mycket egentligen. Men jättebra tänkt. Vad jag vet så i vissa konserter låter de inte alls. Puff.
Ja, det hörs ingenting på Juice överhuvudtaget. Så blir det så här, vad fan är bomben där? Men då ska vi börja prata om den här. Nu Bernt, nu får du visa den här igen. Det är den vi ska prata om här nu. Den här Jag måste fina, ha upp bilden på den. Nu ser jag. så den här fina Om du grejen visar där. framsidan så kan jag visa baksidan. Ja, då. visa baksidan. smart. Väldigt fin box det där. Så att den är dyr, det kan vi väl alla hålla med om att Så den är. in i helvete. Ja. Och- Vad kostar den där? Fy ungefär. satan i Ja, gatan det- ungefär. Ja, inte som satan i gatan, men den kostade väl en bra slant. Men är det samma pris som på Dress to Kill-boxen? Ja, det vart det. Typ. Det vart det. Ja, men Och- det är 4 alltså. och Runt jag- 4. Nej, 3 och 5. 3 och 7 va? Var det 3 och 7 Det- kanske var på Jag tror jag att såg du måste se. lägga, Ja. du måste Men- lägga men- på ni måste det- lägga det- på en slant och det handlar om den här valutaväxlingsavgiften som vi åker på allihopa. Och den är mellan 1,5 och 2%, så att allt beror på hur man Det räknar. beror ju på vilket bankkort du har. Ja, det också. Ja. Jag tror jag Så ska att det- bjuda det in är- dig till. Alla har inte kanske det bankkortet som du har. Så att, men det man ska tänka på också att de har sparat in på frakten, att det är billigare frakt den här gången. Det är ingen personlig leverans som det var med Dress to Kill-boxen. Då var det personlig leverans hem till dig. Ja. Det var det inte på Alive-boxen. Den hamnade Nej. i Postnord och då vart jag nervös på en gång och tänkte nu kommer jag inte se den boxen. Den hamnar någon annanstans. Men som tur är så bor man i förorten i Stockholm så de flesta har ingen aning vad det Alive-box är för någonting. Så de öppnar Nej. kanske den och la tillbaka. Det där är något konstigt. Det är någon sån här madamer som ska prata i biblioteken eller något sånt där. Så la de tillbaka. Men om det här var 1975, då hade du aldrig fått den. Då hade ju dina kompisar i din omgivning bara snott den. Ja, utanför näsan på dig. det kanske de hade gjort. Men vi börjar med att titta då på vad vi får med. För den väger ju mycket den här boxen. Vad uppskattar du att den väger, Bernt? Ja, 4,5 ungefär, som en tjock katt. Ja, det är en dyr jäkel. Fet gädda. Men jag kan säga, Det är en dyr här, box. jag kan säga så att en katt den kostar 10 lax minst, så den är dyrare per kilo. Ja. Men den är snygg, för det är så här... Nu vet jag inte om det går fram så väldigt bra. Om ni tittar på en... Jo, men här ser ni. Ser ni att det är så här metalleffekt Ja. på den? Och det där kostar rätt så mycket att trycka. Det är ingen billighetssätt att trycka så här metalltryck. Och man har gjort det på baksidan också. Ja, det är alltid dyrt. Alltid dyrt sådana här dumheter. Men det gör ju... Sen måste jag säga att den här färgen på boxen, den är jävligt snygg faktiskt. Precis som på Dress to Kill-boxen så är det väldigt snyggt paketerat. Jag gillar de här... vad heter de? TL... Det är väl TL42 eller vad fasgottan de heter, de här gubbarna. Får jag en synpunkt på boxen? Ja, Omslaget. Jag Ja. hade föredragit att den var svart istället. Ja, jag får nästan instämma med Roger. att, och hela, så att, alla- det här röda skulle ha varit borta och vara svart istället. Ja, Ja, Jag tycker Varför den röda då? den röda är en överraskning. Nu får du Det är ju så- förklara, varför tycker du det, Roger? för hela Alive-plattan är ganska mörk, alltså själva omslaget. Och det skulle bli en schysstare box av det. Här blir det liksom att det känns lite påklistrat på boxen på något sätt. Nej. Jag skulle hellre vilja ha den helt svart alltså. Men om du tittar på omslaget, vilken är ändå dominerande färgen? Det är svart. ja. Vad är, Jo, vad är jo. komplementfärgen? Då kan du inte använda svart, för det kompletterar inte. Om du tittar här uppe, Ja, jag, vad hittar du där? ja, lite rödaktigt där uppe. Ja, det är här uppe du hittar den. Och den är en jätteliten yta här uppe som har den färgen. Då är det en Ja. komplementfärg. Okej. Ja, men det de har gjort är att de har försökt eftersträva en typ av tavla, tycker jag. Ja. Att man har en inramning av bilden. Ja, jag Det gjorde tycker man den är även jättesnygg. tidigare. Och så blir det ju alltid när du ritar en bild eller gör en teckning eller en målning. Så förstärker ju en ram innehållet i bilden. Så på så sätt funkar det. Alltså det ser nästan ut som en tavla på den där bilden. Sen är det ju en ganska extrem Jaha, det färg var ju man du valt. tvungen att lägga upp den här kommentaren. Ja, såklart. Ja, Men, det är en figur jag som skulle- ser det där, så att- Jag skulle ändå vilja ha den svart alltså. Ja, det får du ha. Jag kan Eller inte säga. silver.
Roger. Silver är coolt. Roger, Ja, jag silver frågar dig. kanske Ja, hade, men i sådana fall inte hög. Jag hade då velat ha sån här mer mörkgrå metallic. Ja, absolut. Så att det är lite Absolut. robust, mörkare, så att då hade bilden poppat ut, för den har sköna färger om Ja. man inte krämar på för mycket svart. För att skivorna som kom ut 75, de är ju rätt så ljusa jämfört Ja. med alla de här nypressarna som kommit ut som är väldigt mörka tyvärr. Marco eller Bernt ville fråga något. ja. Ja. Jo, så här. Eftersom ni är så himla sugna på svart. Jag kommer ihåg när vi pratade om den förra boxen, den här lilla Dress to Kill, och hur alla var skadligt upphetsade över att, i synnerhet på LP-utgåvan, att bilderna var så in i helvete mörka. Och Ja. eftersom jag inte har tittat i, jag törs fan inte se om de har misslyckats med det här, men det kommer vi ju Ja, till. lite åt det hållet, men inte lika mycket. Men, Men- ja, det är bra om jag får avsluta. Tack Roger. Ja, absolut. Ja, det var vänligt av dig. Nej, men, så att jag skulle säga så här att det är därför jag tycker att det här tillför någonting. För hade det varit svart så hade ju allting varit mycket mindre. Alltså, det hade sett mindre ut i min värld i alla fall. Och det som jag verkligen tycker om med den här, det är att man har tänkt tillbaks till Kiss Killers, den tyska utgåvan. För den hade också det här metalliska som jag var så jävla förtjust i. För jag tyckte det var så snyggt. Och det tillför så himla mycket här. Jag kan sitta och hålla i den här jävla tungt. Men när vi ändå är ute och cyklar här nu med färg, vad kommer Rock'n'Roll Over ha för färg här då? Det kommer vara gul. Orange. Vågar de ta Ja, blå? jag skulle tippa orange. Nej, orange. Det är för mycket orange i originalbilden. Ja, men alltså det den finns här ju olika... blåa då? Jo, men det kanske är det bara orange ute på sidorna förresten. Ja, men titta Vilket? bakom mig. Vi har ju Rock'n'Roll bakom mig. Ja. Ja, just det. Blå eller orange kan det nog bli. Ja. Det kan Men vi säkert bli. får jag komma med ett förslag, Marco? Ja. Kan du göra 3 boxar, en original, en som är svart och en som är silver, lägga upp på Anchor så får folk rösta? Ja, det kan jag väl göra, men inte nu. Nej, men sen. Nej, bra. Bra idé Roger. Det var jättebra idé, Jag tänkte Roger. vara med i livesändningen här. Jag tror faktiskt att jag röstar på silver. Det Ja, men för det skulle vara på den kul här att tiden se var det ju hur det ser ut. svart och silver. Ja. Det var ju när de gick ifrån svart och silver och precis använde den där färgen på Dynasty Ja. som det börjar se lite töntigt ut. Så jag är med på Johans förslag där om silver. Det tycker jag det hade varit ännu Det- bättre. det- Även om det- jag tycker att det här är helt okej. Ja. Men då är det här själva boxen. Och här har vi då boken då. Och den är ju väldigt fin, den här boken. Och så fick man turnéhäftet. Det enda jag satt och tänkte på turnéhäftet där. Är den Vänta. lika... Är den inte större än originalet? Nej, den är inte där. Är den så där stor? Ja, den är typ som ett LP-fodral alltså. Fan, jag hittade inte mitt, så att jag har ingen aning vad den... Allvarligt. Jag har hållit i det där turnéprogrammet en gång i tiden. Jag tyckte inte det var lika stort som men kanske jag minns fel. Jag kommer inte ihåg att den var så här stor. kan man få en liten syl i vädret här? Tack så mycket. Absolut. Tack. Jag gjorde så här korttidsfilmer tidigare månader och jag gör några till framöver. Men i en av de här så håller jag ju i den här så att man får en slags helhet om hur stor den är. Och ja, den är stor som en LP. Och det som jag mest kommer ihåg det var när jag skulle ta hem skiten ifrån Sheraton Hotel. Och så tänkte jag, den där kan man inte rulla för då blir den ju förstörd. Man kan inte vika den, utan man får ju ha den så här helt enkelt. Det är liksom mitt starkaste minne från den här. Och det som jag tycker ändå är skönt är att man har då gjort den här återtryckningen. Det är inte riktigt samma känsla som det ursprungliga, men det är väldigt, väldigt nära. Så för er som var så små så att ni inte ens var födda på den här tiden. Jag fick bära hem från Sheraton. Ja, men då kanske jag tänkte på den som var med i Alive-skivan. För den var mindre. Booklet. Ja. Sen Den pratar var ni om mindre. silver, pojkar. Men får jag fråga? Får jag bara ställa en Den fråga här- om turnéaffischen sen? Eller turnéboken? Ja, ta Ja. Bernt först. Jo, den här är ju, ni snackar om silver, här har ni ju silver. Och här har ni ett svart omslag. Vart är bättre? Ja. Ja, den där är inte silver, den är ju guldaktig.
Vad fan, jag är Jaha, färgblind. Jaha, och då ska ju inte en färgblind börja yttra sig om färger, gusselov, herregud. Nej, Bernt. Ja, Den men- är ju lite guld. Det kallas för titaniumguld att ha en sån där färg i modellvärlden. Får jag gå Vilka, tillbaka till... vilka fantasifärger ni sitter och hittar på? Den är väl grå? Den heter titaniumguld hos Tamiya. Vad heter han som kommenterar golf? Han hade fått till någon helt annan färg. Nej, Han är också färgblind. nej, vad heter han? Han som... Stig Rybe är också färgblind. Han hittar ju på de mest fantastiska färgerna. Men Det här. en fråga bara. Varför har man tryckt 50th Anniversary Edition på turnéboken? Ja, därför att ingen ska gå och sälja den för jättedyrt pris. Ja, är det som är Ja, anledningen? troligtvis är det så att man inte ska förväxla sig och sånt här. Men den är lik till 100%. Det är kanske någonstans det kommer lite extra texter, men den är ju det är en klassisk grej. Alla har väl bläddrat i den här, va? Men Det finns finns en det inte en viktig sak. setlist i den där? Jo, det finns en setlist i den här. Ja. Det heter finns konsertprogram, inte setlist. det finns en skillnad, en ganska avsevärd. Roger, här. Där är det Roger. Ja, Det heter konsertprogram. och då börjar de med Black Diamond, va? Ja, de började med Black Diamond på Gröna Lund, ja. Vad dum du är här du. Men sen fick man ju den här. Den här Ja, men- kom ju. Men Bernt ville sticka in någonting emellan. Jaha, har han Ja. någonting mer att prata om turnéprogrammet? eller? Jag tror att det är något fel på... Jag får skaffa en ny mikrofon tror jag, för det är ingen som hör vad jag säger. Jo, jag det hör. skulle säga... Jo, vi hör vad du Alltså säger, på men du är så riktigt Bernt, du försiktig. säger ju mest av alla. Sluta med det där. Ja, jag säger det mest, men det är ingen som hör vad jag säger, så därför säger jag ju ja, mest det är för att ju- ingen hör vad jag okej. säger. Då måste jag upprepa allting 11 914 gånger. Okej. Jo, det här lilla checka turnéprogrammet som vi har här nu, som Marco viftar med, den saknar en ganska viktig detalj, och det är att gå med i Kiss Army. Det finns en gul bilaga som ligger i, som är en liten snutt Ja. på vänster sida och en jävligt stor snutt på höger Ja. sida mitt i. Nej, det finns ingen sådana grejer här. Man ska Nej, inte gå jag med sa- i någonting. Varför inte då? Nej. Det är den här häftiga bilden på mitt hus. Den är ju klassisk. Ja. Mycket eld och rök. Ja. Titta, oj, oj, oj. Jag tror att de tänkte så här att när de hade gjort den här, kan vi toppa den här till Alive 2? Ja, det kan vi. Fan, Ja, det var ju inte så svårt det. Men har vi lämnat den där nu? Ja, Okej. för min del i varje Då fall. går vi till den här då. Det här är ju boken som kom med den här gången. Den har ju samma stuk som Dress to Kill på den här sidan och baksidan. Otroligt mycket fina bilder. Och jag har, vi ska se här, jag har en Tack, bild på för- det. Så att jag behöver inte bläddra i den här nu. Nej, Vänta, jag ska tänkte, vi se. du var så liten, Marco, och bilden Så, var så liten. titta vad fina bilder där. Ja, Ja, otroligt fint. Och det är bra kvalitet på bilderna också, så att det är ingen fuffens och fina. Det enda jag inte tycker om, och det ser ni på den här nu. Varför har man lagt in fejkade tejpbitar på varenda jävla bild för? Det är någon jävla Nej, det är någon jävla designer som har gått loss i någon vanhet. Ska se Han har- gammalt ut. Han har rökt på någonting. Fan, jag har, usch. Men jag vet vad han har rökt. Han har rökt katt. Det ser man. Det är massor med katter här på. Ja, det är jättetråkigt tycker jag. Usch. Så att det också. Ja, det var sista bilden jag hade på boken. Men boken är lika fin som den brukar vara. Har ni några frågor om boken? Ni som inte har? Ja, jag har en Jag fråga. Ja. Fick man med någon sån här Gotham Rock City i den här Ja, boxen? men vi har ju inte kommit till det. Är den Nej, här jag vi bara pratar om. undrade om det Den var här, med där. nej, den är separat. Alltid Okej. separat. Ja. Det är den här vi pratar om. Har du några Ja. frågor om rullbanden? Nej. Jag har... Ja. Du har ju en egen box, Bernt. Vad är det du undrar nu då? Nej, alltså jag undrar över en annan sak som har med det här att göra. Vi har ju 2 boxar sedan förut, Destroyer och Creatures Ja. of the Night. Och jag har ju inte dem. Man borde ju kanske ha de här mentalt inpräntat i huvudet, men det har jag inte. Jag är lite nyfiken på om det har blivit någon slags utveckling utav böckerna
nu jämfört med... Det kan inte jag svara på, för jag äger inte de andra 2 boxarna. Nej. Men det kanske finns några av våra tittare som kan skriva Ja. om de tycker att de Ja, utvecklats. Magnus, Eller... Magnus skrev det att gilla att böckerna följer samma mall i boxarna. Då kan jag fråga, har du då Destroyer-boxen och Creatures-boxen? Är det samma mall på dem också, eller har du bara de här 2 boxarna? Men Johan, har inte du Creatures-boxen? Jo. Ja, men Hur- hur ser Det är boken samma. ut där? Det är samma. Det är samma och så på Creatures. Det är samma. Ja. Men då blir det ju väldigt snyggt med den här ryggen i sådana fall. Ja. När man får besök, jag ska ta fram ett gammalt rullband här nu, lilla gubben, så får du titta på det här. Ja då, nej, de kör samma koncept. Ja, men det är snyggt. Ja, då var det, tack för den. Då vet vi det. Böckerna är väl de som har fått mest beröm Ja, de är genomgående. ja. Att de tycker att de är jättebra, och även att det finns en del ny information. Och även den här inlagan som vi kommer till sen, den här tidningen, har ju fått mycket beröm. Ja, den har fått, för att informationen är så himla bra i den, och den gillar ju många i sådana fall. Men då tittar vi vidare här. Då kommer vi till första godiset här nu. Ja, vad tycker vi om det här? Det är lite pressbilder. Ja. Det är t-shirtsgrej, det är pass. Jag kan ju inte använda passet. Det är en turnéaffisch. Tyvärr börjar jag känna igen de här turnéaffischerna tack vare Rogers dagboksskola här nu. Så att jag kände igen varenda. Just det var den där fula jäveln. Och så satt jag och tittade extra noga och kom fram till att de är tecknade, de där jävla kissloggarna, många gånger. Ja. Så att det är inte bra kvalitet på det. Men sen var den här jättestora, den här planschen som var på Alive. Ja. Den var ju en besvikelse. Den var mycket bättre när man såg den på Alive-skivan. Det var inte mycket att se på verkligheten. Den kunde de ha skippat. Men det är en klassisk Ja, det bild måste ju från vara den här med, skivan. Ja, det är en klassisk, men den kunde ha varit i vykortsstorlek. Det var onödiga pengar, tycker jag. Så att det var lite besvikelse. Den där röda kissloggan, det står alive runt. Ja. Är det en sån här värma på-grej Ja. på tröja? T-shirt. Klassiker. Och den är snygg också. Ja. Den är snygg. Den där borde man scanna in och kanske göra en egen t-shirt på vanligt sätt istället. Nu fick jag en idé till Let Me Know t-shirt. Ja, jag tänkte precis säga det. Du har precis... Men det har ingen hört på Pophouse eller Nej. så. Det Nej, har ni nej, inte nej. hört. Vi pipar där. Pip, pip. Det är en liten förening det här, så tänk på det. Och så har vi där har ni den här jättefula loggan. Kommer du ihåg den, Roger, när vi pratade om Ja. Ja. Wildwood? Det här ful logga som fanns. Så fick man det här pressarket där också. Är det för skit? Att det ser lite grann ut som Hot in the Shade-loggan. Ja, den är ful som attan. Eller? Jag satt och Men- tittade. Men presskit, är det för skivan och kassettbanden, va? Ja, jag vet inte riktigt meningen med den där längre. Jag tyckte den var rätt så onödig. Ja, men jag tror att det där är inte det där sån här beställningsark eller man skickar Ja. ut till skivaffärerna i förväg eller någonting. Ja, Det ser nästan ut som att det är något Jag sånt. kan- Ja. Ja, jag kan Jätteonödig i svara- alla fall. Jätteonödig. Bernt kan vill svara- säga något. Ja, Ja, nej, men ni ställer en fråga, då får ni väl släppa in här lite grann. ja Eller men jag släppa gör ju till det. eller något. Tack. Jo, om vi tittar på den här lilla grunkan ner till vänster. Det är ju vad man kallar för klichéer, och ofta så använder postorderfirmor de här. Man använder dem för att på den här tiden när man gjorde annonser överhuvudtaget, det var ju liksom, det har vi nog pratat om, och Mark är ju en virtuos på det här. Ja, men pratar du nu? Ja, och det handlar helt enkelt om när man gör annonser, att man har vax och man har penna och skalpell och fan och hans moster. Och då var ju de här otroligt bra, för att det som du kunde göra i det här fallet är att du tog den här klichén som är till vänster, så tar du med den in till reprokramaren och så fotograferar du den. Du kan förstora Casablanca-loggan eller förminska den så att du liksom har en bra mall att gå på. För det kom jag på under fanclubstiden, att det är väldigt sällan som man har rätt saker i rätt storlek. Och sen när vi pratade om bilderna på sidan, på förra sidan, jag var tvungen att gå iväg och se om jag kunde hitta mina originalbilder, vilket jag såklart inte gjorde. Men det man har gjort på de här bilderna, och det stör mig för det finns nämligen mer information längst ner på dem.
Alltså det är de Nu där står det- svartvita du menar? Ja, Ja, eh, okej. för det stod ATI och det var en del annat. Alltså alla de här Mm. loggorna som fanns på den här tiden. Och det enda som är kvar nu är Rocksteady. Varför? Jag vet inte. Men det var samma visa i förra boxen på bilden att man hade plockat bort grejer från originalbilderna. Så, Men det nu där är är jag väl klar. reklambilderna, eller hur? Ja, de De var med i här... presskittet. Ja, Mm. precis. Men nu när jag tittar på den där transfern där för t-shirten, har inte den väldigt konstiga bilder på sig egentligen? Fast de är jättecoola. Nej, men Även- J ser ju ut som det är ju inte 75 någonting utav det där. Det där är något nytt som de har hittat. Det där ser ju jättekonstigt ut när jag börjar Kan du titta. zooma in på den för att se? Nej. Vi ska se vilka svåra frågor du kommer med. Ja, där ska vi se. Nu är bra, duktig. Nej, Åh. ja, Det där De är där, inte så, den de där typen. såg konstiga ut. det. Det är från Dynasty till höger på Jean där ju. Ja. Ser du inte foliedräkten där nere? Som det är? Nu Ja, har det- de i Pophouse läxa på det där. Ingen äkta Alive t-shirt. Där måste man ju rätta Men till. jeans sådana ser fall. ut som att det är från Destroyer-tiden. Ja, det kan det ju vara, men det är ju helt fel. Paul också från Rock the All Over Destroyer. Där. Ja. Mm. Och Peter ser ut ungefär som på Double Platinum. Jag trodde de hade lärt sig att vi är jättekräsna. Mm. Va? Nej, vi får inte vara med och vara en sån här fokusgrupp. Det kanske Nej, vi de här The Elders där, de måste vi diskutera. Det där var ju inte bra. De äldre. Men nu när du zoomar in den där clownnäsan på Peter Criss, den är ju inte snygg. Menar du det? Och inte Paul Stanley, han ser väldigt konstig ut. Ace är häftig däremot. Fast han har fått lite apnäsa. Lite Fast jag undrar en sak nu, om man ska lite sådär djävulens advokat. Det här är väl en avritning av den andra. Den första affischen, det är ju allmänt känt, Ja. att den vart ju kvar i arenan. Och sen så vart den så pass påverkad så de var tvungna att rita om den helt enkelt. Men är det här en kopia på tvåan eller ytterligare en Det omritning? vet vi inte, Bernt. Det får du ringa till Pophouse och fråga. Är det kopia på kopia eller vad är det för någonting? Ska du göra det nu eller sen? Ja, men alltså, jag har aldrig tittat så noga på den här bilden som vi gör just nu, men Ja. Peter Criss ser ju bedrövlig ut med clownnäsa, så har han fått 2 hagelskott där i ögonen, så han har 2 stora hår. Han där. ser ju inte ut som en katt, han ser mer ut som en nallebjörn. Ja, det är inte bra. Fast innan ni kritiserar sönder ska ni tänka på att grabbarna var 16-17 år när de ritade det här. Ja, de ska fan kunna rita bättre. Ja, det ska de. Det håller jag Men med. en fråga, vad är det för S uppe i kanterna? Vänta, nu ska vi se. Det är inga S. Vad är det för något bredvid Kiss där uppe? Det loggan? är väl några snygga utsmyckningar bara. Brukar Ja, jag jag tycker tycker det ser- Peter Criss har någonting sånt där på sin. Jag tycker det känns vagt bekant. Jag ska Ja, kolla. det kanske är någonting konstigt. Men nu bläddrar vi, nu håller ni på att snöa in. Vi kan ju titta på den här loggan här. Så ser ni hur, titta hur Ja, det gräslig är den är. Ja, du reagerade när jag gjorde Ja. min genomgång på det där också. Ja, fy fan, den är så gräslig. Men- Är inte det här också ett exempel på det här som jag pratade om, att man har fått vissa mastrar och sen så har man stoppat dem i reprokameran så man förstår Nej, inte det upp där den. har man inte stått i reprokram. Man har ritat av någonting själv bara. Helt och hållet. Ja. Okej. Ja. Men det är ju rätt Nej. konsert i varje fall. Och så har vi fått biljetter. Tyvärr är de använda så att vi kan inte resa tillbaka i tiden. Ja, och men åka vad dit. fan. Och så har man fått ölunderlägg och 4 plektrum. Så nu har du ökat Nej, din fy plektrum. fan. Vadå fy fan? Ja, men de ser inte ut så där ens en gång på den där turnén. Det står att det är äkta 75 plektrum. Ja, eller hur? Från Greenwood. Ja, Peter Criss hade inte ens plektrum på den tiden. Ja, Nej, men nu har han det. men Tack Roger, Jonas, nu har han det. Roger, Ja. var du där då och plockade plektrum? Ja, det var han. Ja. Nej, men jag har bra koll på plektrumen. kan Men jag säga. biljetterna är ju häftiga. Ja, de är lite stora, men de är Men lite roliga att titta där på. har du ett problem. Titta på Wildwood, 5 juli. Det är inte 5 juli. Jaha, nu kommer läraren in här också. Ska du också ringa Pophouse nu? Det är fel biljett. Är det fel biljetter? Ja, om du tittar på bilden innan så står det 23 juli nämligen, för det var då den Men ägde rum. men hur kan man misslyckas och göra en sån inskanning då? Och 5 juli var ju
det de hade planerat och postponade, flyttade fram den alltså. Men de tryckte väl biljetter dit och så vart de här över. Förbanden står inte med på biljetterna, de här exotiska förbanden här nu. Men de är lite häftiga i alla fall. Jag har hållit i dem nu. Det var spännande. Kände vibbarna där. Och så är det här. Jo, det här fick man ju. Det här var ju... Kan någon... Du har fått ett trumskinn. Nej, det är inget trumskinn. Kan någon förklara, vad ska jag med den här till? Vad ska jag göra med? Och det värsta är att jag börjar titta. Så, den är ju fan upphöjd också. Och den är lackad, den är påkostad så fan. Men vad ska jag med den här till? Om du är trummis så kan du tejpa fast det på basrummet eller någonting. Jag vet. Jag skulle ha haft den där idag när jag spelar Breaking the Law för eleverna. Jag ska tejpa fast den. Det är väl ingen som har så här liten baskagge? Nej, den är lite för Jo, vänta ett tag nu. Chris. Nej, utan om ni tittar på... nu ska vi se här. Och det roliga är att när de har skannat in den här... Som Ace Frehley gjorde, så, som han gjorde på en av de här talkshow-nissarna. Om man tittar på, det är ju 2 trummisar. Om man tittar på den ena trummisen, då har han en extremt liten baskagge. Den hade passat där. Ja, men han har barnsätt för säkerhets skull. Att han inte ska låta. Men om ni tittar på det här. Det här ska ju föreställa det här glittret som han hade. Och då har man försökt scanna in. Och glitter, det går ju inte att scanna in överhuvudtaget. Då måste man ta en bild. Så det här är ju ett fotografi som har blivit rätt så dåligt fotografi faktiskt. Så att det här var bara så, men vad fan ska jag med det här till? Ja, det är ju jätteroligt att ha förstås. Det är jätteroligt. Nej, men Magnus har en idé. Du kan tatuera in den på vänstra rumphalvan. Nu håller den på att krymper så det blir väldigt konstigt. Den fortsätter du att tappa? Så den blir bara krympig och konstig. En liten fråga bara. Ja. Det är lite lullull i den här boxen. Ja, det är lite lullull. Det är ingen dyr slips den här gången. Det är lite synd. Det är lite synd. Men den här var ju dyr att göra. Men här har ni ju lite utav skivorna då. Omslagen på skivorna. De är ju snygga. Ja, men de är ju svidmörka, precis som på den förra. Ja, de är mörka, men man har krämat på lite mer färg så att det ser bra ut faktiskt ändå. Så att det ser bra ut. Så det är ingenting. Svartvita bilder har lyckats väldigt bra med allihopa där också. Man måste ha mycket ljus när man tittar på det. Om man säger så. Och sen har vi ju det här. Vi fick lite skivor och så har det här Gotham Rock City-bladet. Ja. Som du pratar om. Och ett brev. Och sen en t-shirt fick man ju också. Men står det Dress to Kill på den där nere? Ja, det gör det fan. Ja, det gör det. Men det är ju den turnén. Det är ju den turnén. Så det är helt... Nej, men, ja, det är sant. Fast nu blir det ju alltså Pophouse för i helvete. Det kommer mer, vänta ska du säga. Då har du 3 saker. Ja, det är som så här att ni som tittar på den här de här korta programmen som har varit under den här månaden som finns på YouTube exklusivt. Då är det som så att vid en sån här, då håller jag upp ganska mycket transfers från den här tiden. Inklusive, om jag inte minns fel nu, jag var ju bara där så att jag kommer inte ihåg någonting. Men det jag vill säga är att transfern för Alive, när den kom, den var jättesnygg. Sen att en transfer aldrig håller i tvätt, det är jävla tråkigt. Men den var snygg. Den här var fan mig det fulaste jag tror jag har sett på väldigt länge. Så här gör man inte med ett... Jag har en snyggare Alive t-shirt än där faktiskt. En snyggare variant. Alltså det här... men så säga, dålig är den inte. Nej, det tycker inte jag heller. Men titta på dem. Titta på de här. Och varför skulle de rita av dem för? Jag förstår inte. Vi har modern teknik idag. Bernt, det där är ett 70-tals... Det ska ju vara replika, lite åt det hållet. Ja, men det såg inte ut så. Jag var med då. Herregud. Nej, du var med 76. Du har ingen aning om hur det såg ut 75. Nej, men han var ju med på Hot Run Hell-tiden, så han vet ju exakt hur det såg ut. Nej, han trodde det var japaner. Herregud. Han vet ingenting, Bernt.
Jag måste säga att Där får man- t-shirten är det jag tycker är snyggast hittills faktiskt. Alltså, jag tycker Ja, den funkar där jättebra. ser du. Och den är liksom, Ja. den är ju helt Och där är rätt i baksidan, ton. titta. Ja, den är snygg. Oj, den är Oj. jättefin. Den där Och får de jag på snygga nästa gång. färgbilderna man fick med också. Ja. Ja. Otroligt snygga. Så att det är väldigt fina grejer det där. Bilderna ska man nog kanske rama in här sen. Och göra lite kissbilder på väggarna. De för ser det. ganska stora ut. Ja, A4-storlek ungefär. Okej. Inte större än så. Du vet annars, Mark, att om de är för stora för en A4 så kan man klippa lite grann på sidorna och sätta in dem. Bernt, om man ska rama in så går man inte till Stina som är billig och gör Ikea. Det ska vara riktiga grejer, Bernt. Det ska se snyggt ut. Ja. Magnus Kära. tycker att baksidan var snyggare än framsidan. Ja. Ja, men de passar men- ihop. Ja, De jag passar gillar den där ihop. retrofeelingen på Ja. framsidan. Jag Ja. kan Men- köpa men- den t-shirten av den, Mark, om du vill bli av med. Nej, jag ska inte bli av med den. Men Nej, Bernt okej. vill bli av med sin. Men det är Men jag som storlek på- gnäller. Får jag säga en sak om t-shirten då? Ja. Man har hela Alive-skivan på baksidan på ryggen och så står det Dress to Kill på framsidan. Ja, det är lite synd. Ja, men du klär ju dig för att döda. Precis, precis. Snyggt där. Fy Så att fan. ja, vad är det med det? Du har ju accepterat att Alive inte är live och nu ska du klaga Ja, på sådana där petitesser. Ja. Så att Det blir värre. Vänta ska ni se. Ja, Det för blir det- värre. Det blir värre. Vänta, Roger. Men nu var det var- slut på saker där. Nu har jag inte fler bilder på saker. Det var allt som kom med. Ja. I sakväg. Fast Roger- Men fast Roger- nu ska vi gå på Men- musiken. Bernt ville säga något. Ja. Fast Roger, nu förstår inte jag en sak. Har du lådan där fast du inte visar den för att du ska vara extra tuff? Eftersom du vet Nej. mer än vad jag vet. Vad då menar du? Nej, jag menar så här. Jag har ju den här. Jag vet ju inte vad som är i för jag har inte öppnat den. Och sen har jag inte heller läst jävla tung sak där. Jag har inte Det är läst fler- fler som tycker att t-shirten är snygg. Så Bernt Vad har skönt fel. att höra. Ja, Det var inte bara jag. Nej. Och Roger har fel också. Ni har ingen smak. Det är det handlar om. Eller har vi Å andra det? sidan. Det kan ju Ja, vara det du är som... det som är skillnaden. Jag går inte omkring med gabardinbyxor. Så att det, ja. Den är fin. Den är fin. Ja, men den det här där är slipsen ska du ju ha när du har tjejer, Bernt. Är inte ni Han som kanske har har en tjej som sitter bredvid. Ja, Man vet han ska aldrig. inte du ska inte flirta med oss här nu. Men nu går vi till innehållet här nu då. Vad man fick i skivväg. Då börjar vi med den där då. Oj, Den känner ni var igen. liten. Oh ja. Ja. Och det är ju den klassiska. Mm. Jag låter den bättre. Jag vet faktiskt inte om den lät bättre eller inte. Det har jag ingen aning om. Får jag fråga Den lät ju en liksom sak, Marco? tillräckligt bra på originalet. Får Ja. man ju säga. Och sen Jag har kommer... lite- Jaha. Vänta, Ja. innan du går vidare. Jag har ju den här lilla japanska historien. Ja. Och öppnar man den. Det här är Oj, pappfodral så det Oj, finns vad det ingenting. lät. Det finns Ja, nej, men inget. det är papp. Han det är har aldrig pappfodral öppnat också. dem. Då ska ni få se. Nej, Man det är inget tittar i. utvik i den här. Det är inget utvik. Jävlar, den här var jag ute efter. Den. Nej, det är inga sådana grejer med Bernt. Det här, nu är det i Tjeckien de görs och de görs inte med finess. Ah, Det är en sån här snygg label på den istället. Mhm. Ja, det är snyggt. Ja. Och så är det väl första gången också som Alive släpps med enkel-CD. Ja, ja enkelt. Det stämmer alldeles utmärkt. Men det är det här nya, för Peter Criss, han kom ju också i såna här kartongformat. De verkar ha skippat CD-fodral. Aha. Så att det kanske är billigare att göra det här. Då går det inte så. Det är ju bara en vanlig paper sleeve det där ju. Ja, och så står det 50 års anniversary längst in så man inte ska Det var ju missförstå. Det var ju sådana man fick när man köpte maxi-singlar på CD. Ja. Så var det bara pappfodral Ja. de skickade in. Alldeles rätt. Ja. Disk 2 då. Då är det den här som är disk 2. Bernt, du prasslar. ja, jag försöker stoppa tillbaka. Ja, det- den det Jag tar- kan brukar du- ju säga att man ska stänga av mikrofonen Ja. när man gör sånt där. Men Det är Ja, men vad live fan in... då? Det är du sa live, senast förra gången. live in Davenport. Den Ja. där. Alternativ bild. Det är kväll 2, va? Davenport. Second show, alldeles rätt. Andra Ja. showen, ja. Ja. Och så är det en sån här snygg baksida där Ace har ramlat. Ja. Och de andra står och försöker spika ner honom i golvet där. Ja. Black Diamond. Ja, det är Black Ja. Diamond. Snyggt. Den som kom på det.
Stackars Sen har vi människor. disk 3. Det är också en alternativ tagning och då är det från Wildwood i New Jersey. Ja. Där kanske han Bon Jovi var och titta. Och där har vi ju en Super 8 mm, eller hur Roger? Ja. Ja, vi har ju en audience också, publikinspelning på den också. Ja. Ja. Och den här är också en väldigt snygg baksida. Det är den här, titta. Ace, vad han tar i där. Ja, Har ni den är sett? bra. Oj, oj, oj. Det ser Påminner snyggt lite ut. om den där du använde i senaste Kiss Destroyer. Ja, det gör det. Jag tror att det är kanske samma... Nej, det kan det inte vara, för det var tidigare. Men det ser snyggt ut, för fotografen står ju ungefär på samma ställe. Väldigt snygg bild det där. Så att det är snyggt paketerat. Sen kommer disk 4. Där vi har Kiss Alive Bonus Live. Det är lite godis och det är den här som det finns mycket upphetsade grejer på. Man blir lite till sig när man... Det är lite annorlunda stil på den här då. Ja. Väldigt snygga svartvita bilder. Klassiska. De blir säkert väldigt snygga på LP-format kan jag tänka mig, de här i större format. Och sen har du en ruggigt läcker publikbild. Och då är det en kille där bak som håller i den japanska upplagan och undrar var japanerna är någonstans. Är det Bernt som står där bak med långt hår? Men det kan vara. Du vet, jag hade långt hår på den tiden. Men det är... Och den här är ju den som... Nu efter jag har lyssnat ett antal gånger så tycker jag att det här är väl den roligaste skivan faktiskt. Till slut. Och sen kommer den sista skivan. Och för att inte göra er allt för besvikna så var det här... Ibland förstår jag inte när man ska hoppa på trender och göra allt i Dolby Atmos och grejer. När det inte ger någonting till det hela. Jag satt och mixtrade med min stereo där. För att hade jag i standardläget så lät publikljudet väldigt påklistrat. Ungefär som man sitter och trycker på en knapp. Nu kommer publiken. Och så har du bandet i rummet, publiken längst fram, ibland längst bak. Men det låter som det är någon som kastar någon jävla megafon helt plötsligt. Nu kommer publiken. Jättedåligt. Och den här skivan, totalt värdelös. Den kan man kasta i papperskorgen. Totalt värdelös. Kommer aldrig spela den igen. Och jag har jättebra förstärkare och alltihopa. Jag satt och tryckte på kyrkokapell till och med. För att få lite mer dynamik. Och då var det lite mer spännande. Men då låter det som Kiss spelar i Notre Dame eller något sånt där. Och det var inte meningen. Marco, du som har plockat upp alla skivorna nu. Ja. Jag börjar fundera ibland på det här när man köper boxar. Ska man ta ut skivorna från lådan och sen stoppa dem i sin skivsamling? En del har ju bokstavsordning, en del har annat. Eller ska de ligga kvar i lådan så att varje gång som man ska spela plattorna som ligger i lådan att man liksom får öppna och sen gräva sig ner? Eller... Böckerna brukar jag plocka ut och ha separat. Allt det andra goinet behöver jag inte pilla på och Dolby Atmos-skivan var så dålig så att den kan lägga längst ner i det här paketet med skivor. Jo, så att jag men alla de andra skivorna? Ja, men de kommer jag inte plocka upp igen. Utan, så de kommer aldrig att läsa in på två? Nej, jag har betalt massvis med pengar för en bok. Det är så jag ser. Det är boken du är ute efter. Ja, det är boken jag är ute efter. Ja. Musiken kan jag streama gott och väl och det blir alldeles utmärkt. Ska jag mörda alla de här skivorna på en gång? Ja, men vi kommer snart till den. Do it, Roger! Do it! Så att är det någonting ni undrar på layouten i boxen nu när ni har sett lite lullullet och allt det här? Någonting ni undrar? Bara att skivorna fortfarande är väldigt mörka. Nej, de är inte så mörka, Bernt. Du har dåligt ljud. För de är mycket bättre än i förra. Mycket bättre. Och sen måste du tänka till också med en sak att Dress to Kill-boxen, det är ju inte världens bästa bild på Dress to Kill från början. Att den är väldigt lätt att få väldigt mörk. Och Alive-bilderna på den här har bättre dynamik på alla bilder faktiskt som du har. Sen är ju du färgblind så du kanske bara ser grå. Ja, jag är färgblind på riktigt, Bernt. Är det det? Ja, jag ser ju bara svartvitt, precis som chefen. Och så är det ju, om ni tittar på den här så det är en jävla fin skärpa på bilderna allihop här också.
Man har gjort, det är inte överskärpt att det kommer den här spökauran runt som jag hatar. Väldigt snyggt jobbat med Ja. det där. Så att det är någonting mer ni undrar innan vi går vidare och dissekerar. Du menar innan Roger mördar allting som du har pratat om? Ja, boxen kommer han väl inte mörda, för boxen Nej. är väl snygg i sig själv. Men För det är ju presenterat i liknande så här fina ask. ja. Med Lullull och sånt här. Och ni har ju sett Lullull. Det är ingen slips tyvärr, så att det saknade jag. Jag har en grej. Vänta. Det här är lite snyggt också. Att det är väldigt billigt att göra såna här saker i Kina, misstänker jag. Och då är det så här, om ni tittar här. Det är lite Det är så där boxen skulle ha sett ut. relief. Röda. Nej, inte så här matt. Ser ni att det är relief här? Ja. Väldigt snyggt. Nu ser jag det. Väldigt snyggt på det här. Ja. Så här subtilt och fint så att man, det är kissgrejer. Så det sånt där uppskattar vi alltid. Jefura säger ju också i den här intervjun som jag pratat om förut att innehållet är inte speciellt dyrt, alltså det som ligger i. Utan Nej. Utan det som är dyrt, det var att få ihop skiten. Det var det dyra. Och musikrättigheter och allt det här och att det ska funka och pressa skivor. För att det här krafset, det kan man ju trycka i Kina skitbilligt, så att det är ju inga problem med krafset. Där står ju kineser och vevar i någon handvev eller så har de sen digitala pressar, där är robotar som bara trycker alltihopa. Det är som en sån gammal handjagande stencilmaskin som man hade på 70-talet. Det var tider det. Så att så är det. Så att då går vi vidare till nästa då. Då är prata om det ljudmässiga. Det ljudet, det som är det viktiga det hela. Ljudet och bonusmaterialet och allt det här. Och nu misstänker jag att Roger vill sätta igång här, för han är alldeles uppspeedad. Jag har dissekerat ordentligt. Jag tror att Johan håller med mig på den här punkten. Soundboard ska man inte mixa i huvud taget. Jag vill ha det rena soundboard-ljudet. Ja. Jaha, okej. Sen så är inte konserterna kompletta. Nej. Men ni vet varför de inte är det? De hittar ju inte alla bitarna. Nej, precis. Nej, men 2 stycken är väl kompletta? Nej, alltså om man... Jag har kollat igenom där. Jag har gått igenom Eddie Kramers papper och det. Vilka låtar vart det är ifrån. Vilken CD-skiva pratar du om nu först då? Är det nummer 1? Davenport har de spelat in Watching You och Rock Bottom. De finns inte med överhuvudtaget på någon av de 2. Aha, så det saknas grejer där. Ja, och sen Cleveland finns det ju en King Biscuit Flower Hour som har 5 låtar till ifrån Cleveland. Ja. 75. Låt mig genast få vara med och dissekera dig, Roger. Det här tog Jefura upp i intervjun för jag fick en fråga om det här. Och nu kommer min fråga till dig. Är du säker på att King Biscuit Hour är samma spelning? För att det är samma spelning. Ja. För man hävdar i den intervjun att man hade gjort mer på något vis. Men, men det är därifrån. Plus att Rock'n'Roll All Night och Cold Gin är ju också från Cleveland. Och de är inte ens med på Cleveland-spelningen i boxen. De har använt sitt inspelning från Rock'n'Roll All Night och Cold Gin från Cleveland, men de finns inte ens med. Och de finns inte ens med på King Biscuit heller. Nej. Ja. Maka på den ni. Vi får koppla ihop dig med Eddie Kramer och Jefura så får ni göra upp om det här. Nej. Så att... Vem ska man tro på här nu då? Ska man tro på Bernt som tror på han som har petat i boxen? Eller Eddie Kramer som är gammal? Eller en bootlegsamlare? Eller Roger som är tokig? Ja, men jag har tagit Eddie Kramers papper, vilka inspelningar som finns. Och då står det liksom att i Davenport har de tagit Watching You och Rock Bottom. Och när vi tittar på de skivorna så finns ju inte de ens med på de här konserterna. Nej, det finns de inte. Nej. Finns ingen Watching You överhuvudtaget. Och jag tror ju inte att Eddie Kramer har suttit och skrivit papper vilka konserter han ska ha 75 för att luras i framtiden. Nej, det tror jag inte jag heller.
Tänk om de lät så kassa så att de inte gick att använda, om det är så enkelt. Fast det spelar ingen roll. Det får vara kast. Det ska vara med. Okej, det är det vi snackar om. Ja, var ju för en annan sak. det här handlar ju om att det ska vara tidsenligt och precis som det var. Ja. Ja. Men det är lite, då fattar, det är därför man tycker att det saknas grejer på de där. Okej. Men då vill jag ju fråga så här. Vi har ju ända sedan 1975 varit helt supersugna på Kiss Alive och liksom känt att this is the shit. Ända tills vi då inser, nej, var det ju inte. Och till slut så erkänner man att ja, det är väldigt mycket pålägg på den här. Fast pålägg är gott. För fan. Ja, så att, men på de här är det väl inga pålägg? Ja, de är ju mixade. Nej, Ja, de är mixade. Har man gjort någon dumheter med dem då, eller? Förutom att man har gjort dem tråkigare. Ja, men alltså soundboard för mig är en publikupptagning ifrån mixerbordet. Ja. Det ska man inte peta i. men står det någonstans att det här är soundboards? Nej, men det det är är så. ju soundboards. Ja, är det det? Nu sitter Ja. du bara och jävlas, Bernt, misstänker jag. Nej. Nähä. Vad som är viktigt att veta vad som är vad. Det är lite grann som Roger Nilsson gjorde en trailer till det här programmet. Där han var väldigt noga med att skilja på vad som är live och vad som är alive. Ja. Och jag vill gärna använda mig av Roger Nilsson som kunskapskälla i det här. Okej. Och vad jag försöker säga här nu för att vara den mini... vad fan, skitsamma. Problemet är fortfarande, vad är det vi lyssnar på? Det är det jag vill veta. Är det en soundboard? Ja, då ska det precis som du säger, Roger, då ska den vara rå. Var det inte det man gick ut med, att det kommer soundboards från de här inspelningarna? Jag har för mig att det var det man gick ut med. Nej, inte låta... Jag säger nu bara att det var det de gick ut med. De sa att det var soundboards, men det kanske finns något annat ord för mixade soundboards, Johan. Ja, det är soundboards. Nej, men du hade ju så här konstiga namn på soundboard. Super soundboard och allt möjligt. Alltså soundboards, det är ju från mixerbordet, så att sen kan det ju vara olika kvalitet på det också, men alltså nej, jag instämmer med Roger. Det är, men de här är ju från mixerbordet, för de blir ju lite torra, för att det finns ju inte publik med på samma sätt. Ja. Fast det är det som är tjusningen med soundboards. Nej, precis. Jag vet faktiskt inte om det är tjusningen. För nu, jag lyssnade på de här. På Dress to Kill var jag fascinerad och tyckte det var spännande. Till Alive-boxen så tyckte jag var spännande första gången. Nu sen jag lyssnat ett antal gånger till så har den spänningen försvunnit och jag tycker de är skittråkiga. Ja, då kan du skicka dem till mig. Paul låter som han sover och står där och är inte engagerad överhuvudtaget. Nej, det låter... Jag saknar fuskpublikljudet, jag saknar det där och bomber och grejer och granater. Jag vill ha tillbaks den där. Det har varit uppfattning att den här är så pass bra att man behöver inte göra någonting. De här är bara facit i sådana fall att vi vet hur det kunde låta. Ja, men, det är det jag är ute efter. Men jag kommer inte tycka att de här är roliga att lyssna på, för att det låter blaha, tycker jag. Ja, men jag kom på en annan sak också här nu. Eller som jag tänkt på lite tidigare också. Det finns en anledning att Davenport första kvällen och Cobohall finns med Dress to Kill. För de har bara använt delar av Chi från Davenport första kvällen och sen 30 sekunder från Detroit. Så det är ju inte live-inspelningen egentligen. Det är väldigt små frekvenser på de två låtarna bara. Det är allt som finns. I love you, Roger. Alltså, jag vet att det kommer komma nästa Destroyer, så kan jag redan nu hypa upp där att det ska komma en recension om de här Dress to Kill-boxen utav Ronny och Alive-boxen utav Emil, och de hade hittat lite konstiga saker. Det var spännande, men jag ska inte... Jag teasar att de är ju så här... Emil är ju exemplariskt nörd och Ronny ska vi inte prata om när det gäller sånt där. Det blir nörderi på väldigt hög nivå där. Så att men eran upplevelse när ni har lyssnat på de här,
när jag fick Rest to Kill-boxen och man kunde streama den, då tyckte jag att det var roligt med de här soundboarden. Men nu när jag fick den här Alive-boxen, jag har hört det här en gång på de här. Det var inte lika spännande och de här konserten kändes tråkigare, tycker jag. Jag vet inte varför. Därför att de har koncentrerat sig på de här konserterna för att det är inspelning. Ja. Då blir det inte att de flaxar omkring överallt, utan då står de ju bara rakt upp och ner och verkligen ger järnet att det här ska bli bra. Det är ju det som blir problemet. Ja, Thomas Munter skriver här att Paul är förkyld. Ja, det kan han ju vara, men han låter så jävla Är den på den första? Nu ska vilken var den första utav där? Ja, men det är den han låter så jävla oengagerad hela tiden. Ja. Och när jag lyssnar på det där, jag störde mig på det efter ett tag. Då skippar jag så här fort till nästa. Skitjobbigt. Jag stör mig inte på sånt. Tycker du att det är roligt? Jag vill ha bra. Jo, men alltså allt ifrån 70-talet i ljudväga och konserter är julafton. Så är det ju. Absolut. Så att... titta, Paul har tappat det helt. Håller med dig. Paul har... Jens Holm. Är det Jens Holm? Ja, men Jens Holm är ju smart. Det vet vi ju. Ja. Han är en smart man. Så att vi håller helt och hållet med dig, Jens. Så att nu kommer jag få en fin kram av honom nästa gång. Men jag håller inte med han. Nej, men du gillar ju det. Vad tycker ni andra som har hört det? Förutom Roger då, han gillar ju det. Vad fick ni för upplevelse av konserterna? Daniel? Det finns ju några konserter han har problem med rösten. Ja. Nu försvann du. Nu händer det någonting. Ja, Johan, gå nu är jag med. Jag ska stänga av micken. Sorry. Okay. Nej, men jag tänkte, han har ju problem med rösten och det var ju för att de var ju ganska nedkörda här. Alltså har ju turnerat hårt. Så han har ju tappat rösten på någon av de här konserterna och det låter ju bedrövligt. Alltså han kan ju inte sjunga på den konserten. Det är ju liksom en premonition om vad som kommer att hända på senare år när han försöker sjunga. Men det finns ju en konsert som jag tycker är jättebra på den här och den tycker jag verkligen var rolig att höra. Och den här Wildwood tror jag det var. Det låter ju Paul bra. Är det konsert 2 då eller? Ja, jag vet inte vilket nummer det är, men det är den konsert som låter absolut bäst. Ja, men Wildwood är CD2 eller CD3 i den här. Och den är ju riktigt bra. Och då tyckte jag det var kul att höra liksom en rå version av Alive. För det är ju vad det är liksom. Den är ganska lik Alive i hur de sjunger och hur de framför låtarna. Men det är ju lite det här råa och några misstag är kvar. Så det var väl höjdpunkten för mig på hela... När man har lyssnat på alla skivorna så tycker jag faktiskt Wildwood stod ut lite grann. Fast jag håller ju... Vad heter det? Rehearsalna högt. Ja, det är ju en kul grej också. På ett annat sätt får man väl säga. Ja. Det var ju lite konstigt att höra Strange Ways med Gene på sång. Konstigt men roligt. Men var det så konstigt egentligen? Nej. Det funkade ju. Jo, men man är ju van att höra Peter på den där liksom. Så bara det roliga var ju därför det blev så spännande när du hade en annan sångare på den. Att han drog igenom den. Hade Peter gjort den bara, då hade han kanske inte varit något speciellt. Men vänta ett tag förresten. Vad är den ifrån? Rehearsal? Orpheum Theatre, Davenport. Vilka låtar kör de där? Kiss Jam, Room Service, Strange Ways, Rock Bottom, Watching You. Då kanske de på liveplattan är från rehearsals. För det är just Watching You och Rock Bottom de inte spelar på konserter. Men de kör dem på rehearsals. Det är kanske de som ligger på skivan då. Men det som jag tänkte med Strange Ways, jag tyckte Gene gjorde den lite snuskigare. Men jag tyckte det var höjdpunkten måste jag säga. Ja, men det var det roligaste som man fick höra. Det var lite mer typiskt Gene-låt som Fits Like a Glove och det här när han sjunger så här Open up to me och allt det här. Du vet, Gene det är direkt snusk i rösten. Man blir så här, åh shit, nu får vi inte slappna av här nu. Nu kan det bli farligt. Så att det är lite Gene i det. Han gjorde helt annan grej än vad Peter har gjort när han har sjungit. Det har varit bra, men det var spännande tycker jag. Kiss-jammet, det är väl också lite spännande. Jens har en poäng i det han skriver i sista inlägget.
Vad skriver han Jo, då? de kör ju 2 konserter, Davenport. Andra konserten är han ju jävligt trött på. Ja. Jag tror, Ja. är det en med på Dress Killboxen eller hur var det? Ja, första kvällen. Ja, just det. Då låter han kanske bättre. Vad säger Johan då? Ja, jag har faktiskt inte hört. Jag har hört Wildwood. Det har jag haft sedan många år tillbaka. Ja. Davenport har jag hört lite grann. Pauls röst är lite sämre än första gigget. Rehearsals, när ni pratar om Strange Ways med Gene på sång, har jag faktiskt inte hört. Jag är såna här så att jag vill köpa boxen och så vill jag lyssna på stereon. Okej. Så du det vill är inte att säkert- Bernt eller Marco sätter på den då? Vilken då? Ja, tack. Vilken- Strange Ways. Jaha, ska jag sätta Strange på Strange? Ja. Jaha, Strange okej. Ways. Jag lyssnar Ja, tack. lite. Ja, Ja tack, vilken- ja tack, ja tack, ja tack, ja tack. Den är farlig. Är du säker Ja, på det det? spelar ingen roll, jag är beredd. Det är farliga grejer här. Innan ni sätter igång här, jag tittade här nu på vår livechatt. Ja. Det är mycket. Och, där. och det är ju som så här att det som jag ser våran inspelningsbild, så att jag ser egentligen oss 5. Och jag ser inte de här livechattarna, men nu var jag inne och tittade och vi missar mycket detaljer utav det som skrivs, så att ni som... Alltså, men, det kan man också göra. men såklart vi missar eftersom vi måste prata samtidigt. Ja, men så att ni som tittar, häng med i livechatten också, för där pågår det dels ett parallellt samtal, men även där... Ja, men jag har ju den uppe på skärmen hela tiden här, Bernt. Jag ser bra. den också. Ja. Och jag ska passa på att hälsa till Dr. Love. Det var trevligt Ja. sist. Ja, Är han tack. inne Ja, det var idag? jättekul att träffa dig också. Ja. Dr. Love, ja. Välkommen och tack för märket. Jag har inte vågat sätta på den ännu. Nej. Så jag tänkte, vad händer om man har den märket på tunnelbanan där? Oj, oj, Och oj. Dr. Love, han gillar bara från 83 till 95. Fick jag för mig. Att han sa. Det är en bra period. Det är också en bra Nej. period. Nej, Ja, det är bra. Oj, då kan oj, han, oj. men då kan han ju inte gå med en Dr. Love-patch på sig. Nej, det men han dum- sa nu det. har- Det är Nu bästa hade du eran druckit på- för många öl där borta. Det hör jag på en gång. Fast Marco, om du inte vågar ha den, jag kan ju ha den första dagen på mitt nya jobb. Du ska inte ha någonting, Bernt. Du ska ha slipsen. Nu vill jag höra på den här Strange Ways. Ja, här då. nu lyssnar Ja, vi. tack. Ja, tack. Ja, tack. Ja. Lite hosta här nu. Hör ni någonting? Well, it's a strange way, the way you look at me, and it's a hard time you've been giving me. Come on and open up, Jag hörde det. Det är snusk. Ja, ta i lite där. open up to me. So you can realize that I can set you free. Sjung inte refrängen där. Nej, så låter den, Johan. Så, Ja, där har du härligt. någonting. Så den har du att se fram emot och så kommer du märka direkt att låten är på en helt annan snusknivå med Gene Simmons. Du hör ju det här Ja, direkt. absolut. Nej, jag Open var, up to me. Det är en helt annan attityd. jag vart redan upphetsad. Det vart Oj, oj, det. oj. Ja, jag förstod Härligt. det. Jag förstår. Härligt. Men det. Så var det någonting annat ni undrade över där? Har ni hört den där jammen? Den är lite Ja. rolig. Jodå. Det här. Kiss jammar lite här.
Vi spolar in en liten bit här. Är det inte typ 5 minuter eller någonting? Ja. Ja. Det är lite Dalhalla-feeling över det hela, kommer ni ihåg? Ja, men jag tycker det är lite roligt, det påminner en del om inledningen på Hard and Shade, när vet du, första låten när de kör den här Rise to it. blues-grejerna. Ja, Rise to it, precis Johan. Ja. Det är snarlikt, så de har inte lärt sig någonting nytt från 75 till 89. Men, och Paul Stanley till, vad var det, 2023, det var ingenting nytt där heller. Nu var du dum på riktigt, Daniel. Ja, man tror inte det är lite sanning i det. Jag tror så här också att, alltså, jag har sagt det här förut och jag vill säga det igen, att ni har ju trott att jag är en snuskig jävel, är vilket du jag inte också. är. Jaha. Jo! Jag vill snarare vara budbärare, och ifall man pratar snusk och är budbärare, då är man snuskig själv. Det var spännande i alla fall. Och då har jag hävdat mycket av Kiss tidigare grejer. Innan de hette Kiss. Platsar väldigt bra i gamla porrfilmer från 70-talet. Men nu börjar jag tro att det... igen. Nej, men vänta, vi ska få en twist på det här. Jag tror att det är grabbarna i Kiss som har tittat på amerikanska porrfilmer från tidigt 70-tal och blivit inspirerade av vad de hör till mycket av det som finns på de första plattorna. Det här som ni nu visade upp, början, den här basgången, den är ju verkligen så här precis innan snickaren tar av sig skjortan. Och sen vet ni vad som händer. Det är typ sånt ljud, sån musik. Och är det någon har som du gjort säger... anteckningar från din barndom när du tittar på dem där? Nej, men jag bara kommer ihåg. Du vet chocken. Nej, jag vet inte om du var chockad. Jag trodde du var lite uppspelt ute där. Du tror det. Vad händer nu? Ja, då tar stickan på sig kläderna. men Vad ska jag ha det för? nu återgår vi till Kiss igen. För nu Ja, Bernt vill alltid flyga iväg på det där snuskiga. Nu lugnar vi ner oss där. Var det någonting annat musikaliskt ni tänkte på i boxen? Som var häftigt? Nej, det var bara här att de petade i inspelningarna. Soundchecken eller rehearsal, den är lite intressant i varje fall. Bara lite? Ja, nej, den var ganska... Det var jättekul att den var med. Ja, men Det finns bevarat 75 är otroligt. Ja, Det roliga är att man får höra Strange Way live i varje fall. Det tycker jag är jätteroligt. Ja, det är häftigt tycker jag. Ja. Men allmänt sett så är ju kvaliteten på konserterna, det är ingen fel ljudmässigt tycker jag i alla fall. Det Det låter bra. är Jag sånger, men jag tänker på ljudkvaliteten. Nej, Att man blir inte trött i öronen eller något sånt där. Man kan bli utav bootlegs. Att det är jobbigt att lyssna, men det är det inte här. Men Alltså, samtidigt är det ju lite kul att man inte har typ kört Alive 3 ljudmixningen med publik som låter... Ja, det tycker jag är bra att de inte har. För det är liksom, ja, det stämmer ju inte. Så att det är lite kul att man ändå har bevarat originalet. Ja, men det är skitkul. Speciellt jag som gillar livekonserter, så är det ju liksom kul att man har behållit liksom originalinspelningen utan att man överdriver någonting. Ja. Men samtidigt skulle jag nog säga att jag saknar lite det trycket som finns på Alive. Men det här blir... Du har en poäng där, Marco. För det blir så Eddie Kramer kliniskt. tillförde någonting. Ja, det blir så kliniskt på någonting. Och jag tycker det... Ja, men samtidigt så var det väl det var väl så konserterna var egentligen. Ja. Nej, då att stod man ju i publiken och var svettig och allt det här. Jo, men det var väl liksom att man byggde upp en illusion som kanske inte riktigt överensstämde med verkligheten. Jo, men nu fick vi liksom det riktiga konserten egentligen, och det är helt okej för mig, för jag menar, är det överdrivet publikljud, då blir jag liksom Men Alive är väl inte så jävla överdriven? Jag tycker Alive är ju den plattan där man lyckas bäst. Det är ju lite konstigt. Ja, 75. egentligen om man jämför med Alive 2 och Alive 3. Härma hur publiken kanske skulle kunna tänkas låta. Sen tycker jag det är jätteskönt att få se hur det lät egentligen, som vi nu får höra.
Och det som slog mig var att det var inte så jäkla stor skillnad mellan, i alla fall hur de spelar på de här konserterna och vad som hamnar på Alive. Det är inte så stor skillnad. Alltså de gjorde bra ifrån sig på många av de här konserterna. Så att jag tycker det är häftigt att få liksom, man förstår vart de har plockat olika saker ifrån. Och sen som Roger säger, lite tråkigt att någon av de här konserterna har ju redan lite pålägg på sig som är med i den här boxen. Alltså de har ju redan redigerat den. Så det är ju lite tråkigt. Man vill ju ha det här som Johan är inne på, det råa. Det är ju en häftig, men det är ju mer som ett komplement till Alive-skivan. För mig är ju Alive-skivan är ju den bästa fortfarande. Det är ju Absolut. så. Jo, Borde ju vara så. det enda jag satt och tänkte på här när man lyssnar på de här skivorna, det är att Alive är ju live. Det är en bra live-skiva. Och man sa ju så mycket också att de turnerade så jäkla mycket. Och det har ju kommit fram nu när vi har gjort de här dagboksavsnitten, datumen med Roger, att det stämmer. De har ju fan ledigt ibland en hel jävla vecka. Och det var 2 veckor där och det pratades så, med Alive, då var de ute på vägarna hela tiden. Det stämmer ju inte hela det heller. Så att de har ju haft tid att vila, så att de borde ha varit fräscha och hungriga och alltihopa hela tiden nästan. Jo, men det Men kommer ju med de här grejerna med Destroyer ramlar ju in där också. Ja, men det ramlar in, men det är ju ändå att du är inte på turnén och krafsar, du är i en studio. Och där har vi ju konstaterat att då fikar man ju nästan 75% utav tiden och så gör man lite krafs på låtarna där. För att det är ju inte effektiv tid. 8 timmar som har suttit där. Sen, nu ska inte jag spoila sista delen på 75, men det var ju planer på att det skulle vara en studiosida på den här plattan från början. Ja, du pratade om det där. Det var ju tur de skippade det. Eller inte. Ja, fast Bente brukar ju prata om att studioskivan på Alive 2 inte är, alltså, jag har hört i flera poddar också, andra än våran, att de här låtarna räknas inte liksom. De är ju med. Nej, nu kommer jag på vad jag har hört. Det var inte Bernt. Nej, det är inte Bernt. Du pratar det var om på Magnus. Kiss. Det var Kiss. Magnus, inte att det var svårt att ta till sig låtarna. Sorry Bernt. Det var inte du. Det var någon annan kille i en annan podd. Men det är ju det att de låtarna som hamnar på en studioskiva, det är ju ändå en poäng. De får ju inte kanske den vad säger man, viktiga del som de egentligen har. Du måste vara på en studioskiva om det ska funka. Jag menar, Nowhere to Run till exempel är ett typiskt exempel som jag tycker är en jättebra låt. Men den är liksom ett komplement på ett samlingsalbum. Får ju aldrig den här genomslagskraften. Motför om den har varit med på Lick It Up eller... Oj. Jag vet Marco att du inte är jätteförtjust i de där låtarna. Men... Jo, jag gillar ju de låtarna. Du har ju börjat blanda ihop. Vilken skiva tänker du på nu? Är det Partners in Crime-skivan? Eller? Ja, Kiss. Nej, den skivan kan vi kasta i sopen. Nej, det är ju det. Så jag trodde det var Alive 2 du pratade om. Det är du som har blandat. Jag trodde du pratade om Alive 2 fortfarande här. Jag har varit upprörd här nästan. Men en sak med liveplattan, var inte det tanken att man skulle släppa en typ liveplatta för att det var folk på konserter men man sålde typ inga skivor? Ja, man har sagt det. Ja, men stämmer det verkligen? Man vet, det mesta är ju efterkonstruktion. Ja, det är ju det som är med farliga med Kiss, att de hittar ju på så mycket grejer. Men varför kom det en liveplatta? Var det inne vid den här tiden, Bernt? Du som har lite koll där. Var det inne på den här tiden? Så här funkar det på den här tiden. För det första så verkar kutym att man prånglade ut 2 skivor per år. Det var kutym. Ja. Vissa fick till och med ut 3. Inte Kiss och inte de banden vi känner till. Och sen så hade man då en period där man då dels man åkte ut på turné. Man gjorde sina konserter och sen då när det var lugn och ro så kanske man hade tid att skriva lite låtar. Och sen när man var klar med det, då hade man tid för att göra demos, man spelade in dem och sen var det skiva. Och sen det som vi har sett på Rogers dagboksanteckningar, så har vi sett också att det sker saker parallellt som man inte kan förtänka på. Och sen så går ju det här runt. Och sen när någon artist antingen hade inte varit tillräckligt poppis längre
ja då gjorde man en greatest hits. Eller så slängde man ut den live, för det var billigt. För man hade redan materialet. Men det som man liksom Ja. förändrar i med det här längre fram, det är ju liksom att för det första så plockar man bort skiva 2 per år. Och liveplattorna blir istället någonting som förstärker bandet. Alltså, kolla hur bra de lät. Lite åt det hållet. Men jag fattar fan inte hur de fick ihop det där förut. Det gör jag inte. Ja, men det var väl inte så. De turnerade rätt så bra där och det var väl inga problem. De var ju unga. De har ju turnerat som galningar när de är gamla, så varför ska de inte klara av när de är unga? Så att det förstår. Men eftersom ni är lite fåordiga här så vill jag lägga in den här brasklappen som jag dissade jättehårt här nu. Nu har inte ni kunnat lyssna på den här Atmos-inspelningen. Men finns det någon utav våra lyssnare som förstår storheten med den här pladaskskivan? Den har ju fått mycket kritik har jag hört överlag. Ja, men Alltså, folk den inte är nöjda med den tillför ingenting. Och det enda den gör att publikljudet känns ju ännu mer påklistrad. Men visst är det tråkigt när du får såna här fina grejer och så får man inte till det. Du ska vara någon engineer för att få till det. Det är ju samma sak. Det som jag tycker är skönt ibland när man köper filmer. Alltså du behöver ju ofta bara lägga in dem i din Blu-ray-spelare och sen låter det ju bra. Du behöver inte hålla på och mixa. Nej. Det ska ju inte vara så, utan det ska bara. Men nu är det ju så, nu har vi kommit så långt killar att det är ju inte så många som lyssnar på musik genom skivor längre. Så att man har ju tappat det där lite grann. Nej, för att den här Dress to Kill-skivan, den kunde jag köpa, men jag kommer inte lyssna på den. Den ligger också längst ner i boxen nu. Så att men den här, den var totalt. Jag hade redan läst att många tyckte att den var pannkaka. Så att, men så tänkte jag, men de kanske har tryckt på fel knappar på förstärkaren. Men det hade de inte gjort. Men en fråga bara, om de hade struntat Det är en i de brasklapp, där man kan kasta in den i brasan faktiskt. Så brinner det men bra. om man bara sket i att lägga till den i boxen. Hade folk klagat på att boxen var för dyr då och det var en skiva mindre, eller? Ja, det hade de säkert gjort också. Det är väl det som är dilemmat, att folk klagar direkt. Nej, men man hoppas ju när man använder den senaste tekniken och senaste möjligheten att det ska låta mycket bättre. Men det är ju svårt, det som jag var inne på. Alltså jag har ju lyssnat på många Kiss-skivor på kassett och älskar dem. Det är svårt att tillföra så jäkla mycket med bättre ljud. Är det bra låt? Är det en bra låt? Ja, men Atmos måste man ha någon speciell spelare för att spela de där. Du måste Atmos eller Dolby stereo-mixning som det finns. Det finns den här Dolby True HD. Det är lik den gamla Dolby Digital. Men vem har sånt hemma idag? Ja, det är väl inget konstigt. Du har väl en bioförstärkare? Ja, jo. Nej, det hade inte Roger, men jag har haft det väldigt länge, bioförstärkare. Jo, jag har surround-system hemma. Ja, men då har du en sån förstärkare. Okej. Och kopplar du in en Blu-ray-spelare som kan skicka ut signalen, ljudet, då kan du lyssna på det där. Men då måste du ha en Blu-ray-spelare som kan skicka den för signalen? det är en Blu-ray-skiva i den här. Okej. Så att för att du ska kunna få ut den signalen. För den informationen får inte plats på en vanlig CD-skiva. Nej. Och jag vet, den borde nästan få plats på en DVD tror jag, men de använder du kan få en hunka för den där, Marco. Nu ska boxen vara komplett här nu. Så att den ska inte ut och försök inte köpa här någonting. Här. Så att men nej, det där var blaha tycker jag. Och så, det var ju någon som skrev att Jens, jag såg den här från plus att han har läst att Jeans basspår ligger fel på något spår, ligger inte i takt. Och det fick jag bekräftat utav Ronny faktiskt. Att basen ligger, vad var det han sa, 2 eller 4 sekunder på konstigt sätt efter. På vilken skiva då? Det är någon utav live-skivorna här. Jaha, okej. Ja, och det låter inte bra när det är så. Det var någonting konstigt. Det ligger 4 takter, någonting. Rock bottom säger de här tydligen. Aha. Davenport. Oj. Ska vi lyssna på den då? Ja, vi kan se om vi kan. Rock bottom. Vilken... Ja, men vad fan, de spelar ju inte den i
Jo, men den är på disk 4 rehearsal. Ah, Det är den. Jaha. Ja, då ska vi höra här. 2, 3, 4. De räknar ju in. Då borde han ju kunna komma in där. Han är ju långt utan bas. Vänta, vi spolar in här. Nu sätter vi igång. Hej hå! det låter inte som en fördröjning. Har jag fel på min skiva? Nej, det är inte bra. Ja, fast det här är ju den som är på Spotify. Har du rättat till det där? Men det här låter inte konstigt. Nej, det ligger rätt där. Ja. Det är på Atmos-skivan säger de. Den kan jag inte lyssna på här. Nej, Vilken den får tur du att aldrig jag mer inte... lyssna på. Det var ju tur att jag inte vill lyssna på den heller. Nanny. Fy fan. Det måste jag nästan lyssna på med flit nu på den låten. Ja, Hur låter det egentligen när de tabbar Men- bort sig där? Hur är det ens möjligt att göra sådana saker när det är massa människor som är involverade? Det är, Här Det- kommer Ja, det nu är en som har märkligt. skrivit B-betoning. jättemycket här. Titta här nu. Aha. ja. Det är någon som Paul. Bob Kulick var med på de flesta där. Ja, vem var det som drog upp den som påstod att Bob Kulick hade gjort alla overdubs på alla liveplattor? Ja, Vad det var för på jävla Free- dåre? Det var han, den senila gubben som kom till Free Size han of the sa ett Coil. fel och så, sen spelade det. Han Så kommer att, inte ihåg. nej, han stoppade ju bara in saker i huvudet på honom, Ja. stackaren där. Ja, då vet jag att det är den här Atmos supermegamixen. Nej, men Roger, det du sa det är rätt intressant. Hur kan en sån sak smita igenom? Ja, Och det tycker jag kan vara lite känslan med många av de här boxarna, att det känns lite stressat. Vi måste ha ut Ja. skiten fort. Ja. Och då blir det missar. Jag tänkte bara på den här Creatures of the Night-boxen. Jag har ju hört att det finns den där låten som Back alla on the vill Street. höra. Med Paul. Att Ja. den finns. Men att boxen var klar. Och sen liksom, ja men nu har vi ju hittat den här låten. Ja, det är för sent, nu måste vi ut med boxen. Det var ju den man ville höra. Men då hoppas jag att på Lick It Up-boxen att de kan slänga in den. Om det kommer någon sån. har du källor på det här eller? Det kan jag inte gå ut med. Lick It Up kan du... Ja. Mm. Då hoppas jag de slänger in Jo, den. men Och sen finns det även andra. säger- Det jag- finns när finns det gäller även Lick It andra- Up så säger Ja. jag så att det kan se fint ut på... Men om du tittar på Gene Simmons Walt, då har han med samma låt 2 gånger. Ja, det är ju liksom... Alltså det är helt horribelt liksom. ja, de Nu ska ska- låta dig fact-checka, Roger. Anställ Nej, Roger. nu Det här är ju- är ni elaka. Anställ här. Roger och Johan så blir det här Det ordning är på det här. svettigt att göra en box. Tänk på det. Det är svettigt. Ja, jag tycker ändå det är för Ja. dåligt alltså. Ja. Var det någonting mer Ja, ni men ville det var det uppleva här jag kommer du ihåg när vi musikväg? pratade om det på Dress to Kill-boxen när jag frågade om... Om... När dog han nu? Nu dog Roger. Det har aldrig hänt för. Nej, Roger har dött. Nej. Roger, tack för den här tiden. Internet försvann för Roger. Han kanske kommer tillbaka, Roger. Ja, det Vi tror kommer jag. alltid minnas dig som en... Han kommer tillbaka. Skallig. Som frusen, Med glasögon. fantastisk. Han fantastisk kommer människa. tillbaka. Han kommer Ja. tillbaka, Roger. Så Ja. att vi får vänta på hans fråga. Ja, han där. hade precis en kommentar. Ja. Ja. Men vad ska vi lägga? Är det någonting annat ni vill höra från skivan eller ska vi gå till nästa punkt? Gå till nästa Nästa. punkt du. Ja. Okej. Då har vi pratat om skivan och diskuterat om rehearsen. Då är det här sista. Är det här den ultimata hyllningen till boxen då? Ja, det saknas ju en halv konsert, gör inte det? Ja, du menar på den här bonusdisken. Där får vi ju bara med några låtar Och från... det jag skulle vilja säga att skivan. den konserten låter skitbra. Där sjunger de bra, de spelar bra, det är bra tryck.
även från publiken. Ja. Så den är man ju vilja se hela av. Men återigen så känns det tidsfaktorn som en grej. Alltså, vi måste ut med den här boxen nu. Vi hinner inte leta något mer. Jag skulle inte förvåna mig om de kanske hittar den om några månader och sådär. Så det tycker jag var enda missen. Annars, vad ska du göra? Man vill ju höra livekonserterna som låg till grund för den här ultimata Kiss live-upplevelsen. Och det har de ju lyckats gräva fram efter många om och men. Jag vet inte om ni har sett den där intervjun med killen som på Three Sides of the Coin. Alltså, när han hittar de här, det var ju liksom hallelujah moment för den killen. De har ju legat där. Och att det låter så bra ändå. Alltså, det är ju crisp. De låter ju skitbra de här konserterna. Så jag tycker att det är jättebra hyllning. Ja. Citerar du samma intervju nu med Jeff Fura eller? Ja, jag minns inte vad han hette. Men Ja, det är samma gubbe han pratar om. Okej. Free Signs of the Coin-gubben. Så att han vart utkastad. Ja, han skickade till mig. Koppla Ja, så, upp dig. Han kanske sa något dumt och Pophouse gick in där och reagerade på någonting. Han skulle hänga ut någonting här nu. Så jävla Roger. Ja, det är Roger. Men vad tycker Bernt då? Tycker han att boxen... Nu är han på väg in här, Roger, igen. Nu kommer Roger. Välkommen. Ja, välkommen. Du kan ju inte börja gaffa sådär, då kastar Pophouse ut dig. Det vet du väl. Det är vår det var som hände. Det är vår nya sponsor i podden, Pophouse. Säger du dumt så blir du utkastad. Nej då, det är inte vår sponsor. Jag ska hämta en grej för att visa hur jag tänker och resonerar. Så att, vi kan diskutera i små grupper så länge. Så hinner vi avsluta programmet. Men är den värd pengarna då? Hur långt har vi kommit nu? Har vi gått förbi allting nu? Nej, vi pratar bara om boxen. Vill du slutföra det du tänkte säga? Nej, det var ju någonting som jag skulle säga när vi pratade om Dress to Kill-boxen. Det var någonting där. Jaha, men sen glömde du har du glömt bort det. den. Ja, men jag fick ju panik här när man blev bara utkastad helt plötsligt. Vad fan är det som händer? Ja, men då kan du gå vidare på det här, Roger. Vi pratar om vad tycker du om hela hyllningen till Alive? Tycker du att det funkar? Saknar du någonting eller är du nöjd? Det man kan vara kritisk till är ju att ska man ha en kompletta livebox med alla konserter när det finns en snutt av, så blir man tvungen att köpa 2 boxar. Ja, det måste du göra. Ja, det är det jag kan ha lite kritik, att då ska man bli lugga på 7 lax liksom för att få en kompletta livebox. Och sen, Roger, får du bara halva. Är det Cleveland eller den där som är kapad? Nu tänker du lite fel, att du tänker direkt räkna pengar. För du måste ju tänka, vad har du ut av det här? Det är ju mycket positivt. Det är kärlek absolut. och sånt här. Och du kan njuta av den. Du kan ha en slips och du kan titta på grejer. Men jag tycker det är lite fult att göra på det sättet. Om man vill ha kompletta liven så blir du tvungen att köpa Dress to Kill-boxen för att få det komplett. Okej. Varför tror du de gjorde så då, Roger? Jaha, du tror att det var pengar? Men det är inte den versionen de har släppt ut. Att det är att de hittar de här 2 sista konserterna i sista stund. Och det är det jag menar, Marco, att det känns lite stressat överlag. Att de missar grejer och hittar dem lite för sent. Det tycker jag är tråkigt. Men jag blev ju jävligt irriterad på Back on the Streets alltså. Ja, men det är bara en Vinnie-låt. Det är väl ingenting att bli irriterad över. Ja, men jag hade ju velat hört det finns fler grejer de har grävt fram som inte hanns med på den där Creatures-skivan. Eller Creatures-boxen. Jaha. Fan. Men då kommer det ju en 50-årsbox. Ja, men sitt inte och ägga upp. Du ser ju Roger, nu har han ju fått högt blodtryck och mår Jag dåligt. såg ju det, så jag tänker jag lägger på lite mer där. Det är därför jag käkar sånt här, vet du. Mot fan är det där? blodtryck. Mot högt blodtryck. Ja, det är bara att Fina komma. grejer. Go nuts. Marco, du ställde en fråga till mig förut. Vad jag anser om det här. Ja, vad du anser. Ja, och nu blir ju det här väldigt tråkigt. Därför att Då måste jag bara Jag tycker- fråga så att alla tittare vet. Är det ekonomen eller fanset som pratar nu? nu är det, jag skulle nog säga att det är en blandning. Jag skulle säga så här. När boxarna kom på 90-talet. Här är 2 stycken boxar som jag har. Som jag skulle säga de ultimata från sin tid. Bland annat så, och det här råkar nu vara en ABBA-box, men se det som ett exempel. I den här så tog man fram allt. Tutti.
Man tog inte skivorna för sig utan man tog alla låtarna, de eventuella extra grejer som fanns och som ni ser, för det första så det tar inte mycket plats heller. Och så kommer den här. Som limmet har lossnat så kan vi bara titta den här. Här är då alla låtarna. Det är 4 skivor. Det är ingen kvalitetsbox där som limmet har lossnat. Då. Nej, men det var det då. Och sen så har vi egentligen allting som är värt att veta precis just då. Och jag tänkte man skulle köra vidare på de här 90-talsboxarna. Sen så kommer ju, tyvärr, det kommer folk att slå mig, men det får jag väl ta. Jag har motsvarande med Paul Simons. De här är inte tunga, de tar inte speciellt mycket plats och eftersom du efterlyser ekonomen också, Marco, de här kostade kanske på sin tid en sjättedel av vad... Ja. Men nu är det där inte artister som är lika uttrycksfulla som Kiss och du ser att den där boxen du håller är ju 3 gånger större och 4 gånger tjockare och 5 gånger tyngre. Ja. Sen kan man då dra en parallell med Black Sabbath och deras boxar som kostar runt 1000 spänn. Och nu äger inte jag någon av dem, kanske någon av er, ni gör det. Nej. Men de var ju mera så här att okej, här har vi den här plattan och då har vi tryckt in allt skit som vi kan hitta. Men då har man ju fokuserat på att det ska vara vad ska man säga, samma typ av CD-box som de här. Ja. Men det som nu har hänt är att man har ju varit tvungen att dra igång LP-formatet igen utav 2 skäl. För det första så vill man ju bara göra en storlek på de här boxarna. Och folk vill ha LP-skivor och jag har full respekt för det. Inte för att jag skulle köpa det, men jag har full respekt för det. Så jag kan tycka att vi sitter lite i skiten på något vis. Varför sitter du i skiten för då? Därför att det här formatet kommer vi inte kunna ta oss ur. För att nu har Kiss börjat med det här. Ja. De kommer inte gå och förändra det här till rock'n'roll. Men om jag lägger in den här brasklappen till dig, Bernt, som du verkar ha glömt bort i det här samma, att det som är stora skillnaden med de här banden som du har nämnt, ABBA är väl ett någorlunda visuellt band, men alla de här banden som du nämner har ju musiken. Paul Simon är ju ingen jättekaraktär på scenen. Nej. Han kommer inte dregla eller spruta blod eller någonting eller ha någon ny kostym på nästa turné eller något sånt där. Det är fortfarande ett visuellt band med musik som du krigar mot bara musikband. Så att de där banden har ju ingenting annat att erbjuda än det som finns i musikväg. Nej. Och jag förstår det väldigt väl. Jag har till exempel en box med Janne Schaffers plattor. Och då ligger de liksom i pappomslag. Jag vet inte hur många de är, men de är jävligt många i alla fall. Men då har du istället fått ner priset, men du får ingen lullull. Jo, men han har ju en kostym när han står på scen och det är det är inga dyra garderober där. Det är, om du ska jämföra någonting med visuellt, vad skulle det kunna vara då? Kanske Metallica, men det är också mer musik. Tycker jag. Det är mer musik. Det finns, Ghost är väl det som vi kommer nu nära ett visuellt band. Som skulle kunna göra boxar på samma sätt som det här. För nu var det här liksom, det som jag kunde sträcka mig efter fortast i hyllan. Jag har andra grejer, andra storlekar. Men jag tänkte för att knyta ihop min påse i det här. Det som stör mig mest, det är 2 saker. Ett är, och det säger Jeff Fura i den här intervjun, för han får frågan, vad händer, varför kan folk inte köpa de här boxarna där de vill? Det handlar om logistik och det handlar om kostnad. De vill få ner kostnaden. Och de vill ha koll på hur många exemplar man måste trycka. Och som även Jeff Fura sa, man trycker en laddning med de här och när det är slut så är det slut. För tittar du på de 2 första som har sålts via olika skivnasare så har det varit så att det var ju jätteslut ett tag. Och sen gick det ett tag och så helt plötsligt så dök det upp fler exemplar och nu rear man ju ofta både Destroyer och Crisis. Men det är inte så här revolutionerande rea. Nej, men det är skillnad på 2,5 istället för nästan 4. Och jag tycker på något vis, och det här har vi pratat om så många gånger förut också, att jag tycker att det är
alldeles för mycket man tar betalt. 4 000, nästan 4 000 Ja. spänn för en Ja. låda. Men tycker jag är då för mycket frågar jag så pengar. här, hur kom det sig att du beställde den då? Om den, Fattar jag väl ska av. säga så här att det är ju inte snåljåpen i mig, utan det är ju den som vill veta vad står det i boken, vad står det i Gotham News. Finns det något intressant som de skickar med? För att jag varit jättesugen på Destroyer när den kom. Då hade inte jag de ekonomiska möjligheterna att köpa den. Men det som låg i väckte mitt intresse enormt mycket, för att du fick en tidsperiod i en box. Och det är ju lite grann det man har gjort här nu med Destrukill och Alive. Ja. Du har fått en tidsperiod i en box. Men hade det räckt då om du hade fått dem som pdf-er? Absolut. Den frågan 100%. är intressant. Kan det Alltså behöver inte du boxen överhuvudtaget. Du kan streama den och titta på pdf-er egentligen. För det är väl där, jag tycker väl det är väl där du ska lägga frågan att, som jag tycker, antingen har du krimskramsboxen och den kan vara med LP-skivor för krimskrams. För LP-nördar, de är ju konstiga ändå, de som samlar på LP-skivor. Så att de vill lägga hur mycket pengar som helst på det där. Så de kan få den här krimskramsboxen med knappar, affischer, slipsar, använda kondomer eller vad fan som helst. Och så kan de ligga där hemma och vara upphetsade över det här paketet. Vi andra skulle kunna köpa en CD-box med boken och Gotham News-bladet. Sen kan de kasta allt det andra bort därifrån. Så får vi men typ, en annan, typ den här sizen. Ja, en Och så- sån. I såna Och så en 1000-lapp. ja. Ja, en såna 500. fall. Jag tycker att det är fascinerande att man kan sälja den här typen av boxar i den här tiden. Det måste ha att göra med att de som lyssnar är lite äldre. För jag menar, om du var 20 bast och visste att du kunde få tag i musiken gratis, du kunde få boken gratis. Varför ska du betala så mycket pengar för några sådana där bilder som du också kan skriva ut om du vill? Så att, alltså Men det är det fascinerande för att jag tycker, och sen de flesta, om man pratar med yngre då, det finns ju ingen som har en CD-spelare. Eller, det är knappt de har en spelare för att spela filmer, utan de streamar ju. Så att det är ju ändå otroligt att man kan sälja den här typen av kluns som det är. En stor himla grej med grejer som egentligen är väldigt omodernt och som går att få tag på andra sätt. Sen finns det ju alltid samlare. Och samlare och hoarders, de vill ju ha allting, så de köper ju. Men kan det finnas så många? Men det verkar ju gå bra, och det är kul att de... Ja, men absolut. om jag säger så här, du får ju räkna med först och främst, skulle jag säga så här, att ungdomar köper faktiskt CD-skivor. Jag hade en diskussion med en... Billiga CD-skivor. Ja, men därför de har gått från LP-skivan till CD-skivan, för att du får fler CD-skivor för samma pris som en LP-skiva. Exakt. Och de gillar inte streaming för det kostar och det försvinner om du har otur. Det bara försvinner högst som flux från streamingtjänst och du får ingen förklaring. Men sen de här boxarna, nu är det ju så här att vi är ju suckers, vi vet det vanliga. Vi är ju helt körda på den biten och sånt här. Så att vi välkomnar Nils, men Nils får vara tyst tills jag har gjort mitt utlägg klart. Ja, jag har en sak också innan. Vänta, och det är det här att vi är ju körda, för att du har ju sådana som Johan Wallin och Nils Bräcke som kommer lite dragen här från Norge här nu. Välkommen ner. De är ju de knäppa som köper sånt här. Jag är ju på tillfälligt besök i det här träsket nu. Jag köper Säger inte du, boxar. ja. Men du Marco, vad är skillnaden på en samlare och en hoarder? Det är ingen skillnad. Jag skulle nog säga att... Jo, jag kan redogöra för det. Nils har jag fått förklarat att han tar bort grejer från samlingen för att skaffa nya grejer. Johan Wallin, han bara fyller på, misstänker jag. Ja, han är en hoarder och samlare. Nils han är en Greta, så han tömmer lite och så kommer lite nytt emellanåt där också. Får jag bara svara på ett inlägg? Holloway Studios, han undrar om vi har någon info om varför det är bara halva gig i Cleveland. Och då kan jag säga till honom, du får titta på den här sändningen i efterhand. Vi har pratat om det här redan. Ja, just det. Det har vi Ja. gjort. Vad duktig du är, vet jag, Roger. Att du håller koll på sånt här. Bra. Välkommen Nils!
Du kunde ju inte vara med för att du skulle ju bli överraskad utav din fru. Ja, og bare sånn disclaimer, jeg er ikke helt edru. Vad betyder det? Jeg har drukket litt grann. Ja, men det är bra. Det blir ju trevligt också. Härligt. Välkommen Nils. Jeg har vært på konspirasjonsmiddag. Konspirationsmiddag, vad fan? Ja, som er en middag. Utan mat. Nei da, masse mat, men alt er bygd opp rundt konspirasjoner. Det var jævlig morsomt, altså. Okej, men då har vi konspiration om Alive här då. Varför är inte allting på äkta? Där har du en fråga. Varför är inte allting äkta? Roger har varit inne på det och klagat på vissa saker här på Alive redan. Jeg synes vel det er et mer problem på Dress to Kill-boksen, egentlig. Ja, så är den värre Jaha. på... Oj. Ja, for der har du jo ting som er sånn som på de demodiskene, så har du ting som er laget i etterkant. Jaha. Det er jo strengt tatt bare de første. Alt det som er de lange versjonene og sånn, er jo ting som er laget nå. Så det... Vadå efterhandskonstruktion alltså? De har gjort Ja, det ja, nu, ja. alltså. Ja, ja. Ah. Så, men... I Var det så inte så fall... Nils att man gjorde de där påläggen på 70-talet? Alltså det är gamla pålägg. Nei, men poenget er at du har jo demoer, men det er sånn... Poenget er at nå skal vi få det til å låte litt annerledes, så vi bare senker en kanal, og så... Ja, så spørsmålet er det ekte eller ikke da, liksom. Det er... Jo, men sänka en kanal är väl inte så farligt. Nei, men det er jo som en remix, da. Ja, Forskjellen er om du lager en remix i 1975, eller om du lager den i dag. Ja, men det är som ungefär du tar en extra öl på krogen så blir det en remix utav dig fast också. då kan du ju inte Ja, kalla ja. plattan för en demoplatta, eller hur? Om det liksom är... Nei, men det er det jeg skapat med... idag. Så på en måte er det mer problematisk. Jeg tror det som er gjort på liveboksen er gjort i 1975, og så kan du diskutere om det er problematisk i dag eller ikke. Men Nils, är det någonting du tyckte att de skulle haft med mer på Alive-boxen som vi pratar om idag, som du saknar, eller tycker att det är ett bra paket? Jeg synes det er bra, men klart jeg vil også ha til hele Cleveland, liksom. Ja, det är det vi pratar om också. Ja. Men vi har jo nesten hele... Hvis du samler litt, så har du jo nesten hele Cleveland fra før, så det er... Har du hela Cleveland, Johan? Nej. Nei, men du har en god del. Ja, 11 låtar finns ju totalt. Och så fick du då 1, 2, 3, 4, 5, 6 låtar här också. Nej, men det är 11 totalt. Det är, vi ska säga 2, 4, 1, 2, 3, 4. Ja, det är 4 på Alive-boxen. Sen har du från King Biscuit, Flower Hour har det ju 5 låtar också. Så att jag tror att det är 11 totalt vi har. Aha. Ja. Så Vad du är har vad är det för pergament du tog fram där nu? Är det någon bibel du har där bredvid dig? Då? Ja, du gör anteckningar. Jaha. Tänkte nu kommer avancerade saker här. Nej, men jag grottar ju ner med de här sakerna så att... Så du er jo ikke så langt unna, da. Nej. Hvis du har alt sammen, men... Men det var ju det jag sa, för att de har ju använt Rock'n'Roll Night och Cold Gin från Cleveland på live-skivan. Men de finns ju inte med i huvudtaget, varken på King Biscuit eller den tape vi fick av liveboxen. Nej. Men den... Så Roger, det... jag måste fråga dig, Roger. Kvaliteten på Cleveland-konserten som är på den här liveboxen är ju fantastisk. Hur är den på de här bitarna som du har? Ja, det är ju typ soundboards där också. Okay. Ja, det... Ja, den typen extra, det som finnes ellers, så er kjempebra. Vi börjar komma till den punkten där vi ska prata lite med tittarna här nu. Och vi börjar med den här då, medan vi själva diskuterar. Det är en som tycker här att Billy Box, att det är Paul man har mixat mest med i Alive-skivan. Vad tycker ni? Håller ni med? Alltså på den slutfärdiga produkten. Att det är Paul man skulle ha trixat. Alltså för mig är det de har trixat mest med att få till bäst är egentligen ingen av
bandmedlemmar. Det är inte Ace, Peter, Gene eller Paul. Utan jag tycker att Eddie Kramer fick till ett ganska häftigt publikljud och lyckas fånga den här live-showen på ett bra sätt. Och det är ju största skillnaden man känner från original live mot för de här konserterna man kan höra. Jag tycker att de sjunger bra. De flesta låtarna låter bra. Förutom då där Paul Stanley är slutkörd. Den skivan är ju inte bra. Men i övrigt gör de ju bra ifrån sig. Ja, Nils, Jag tror det mesta av vokal är lagt på i studio. Bara hela skivan. I alla fall mellansnacket den är ju mycket tanigare på liveskivorna här nu. Ja. Och de här, då är den jättetanig mellansnacket jämfört med liveskivan där det är lite mer pondus i honom tycker jag. Men det är sånt som... Mellansnackarna finns ju inte heller på de där inspelningarna. Nej, han säger vissa ord här och där. Men det är mycket långsammare på de här inspelningarna. Så det är mycket långsammare. Ja. Det är ju inte som på live där han är... Där känns han ju som en rockstjärna som verkligen skriker fram det och säger det på ett helt annat sätt. Attityd tycker jag. Ja. Det var en stor skillnad tyckte jag i alla fall när man hörde Paul. Att det lät lite blekt. Där vet vi ju inte vad som finns på Cleveland egentlig heller då. Så det kan hända att det är något för Cleveland. Men det är sånt som på Come On and Love Me och Watching You på de demonerna. Nej, på den soundchecken. Jag följer väldigt att på bägge de två låtarna så är det från studio. Vilka låtar tänker du på då? Är det inte Come On and Love Me och Watching You på soundchecken? Det tror jag inte är för soundchecken. Det tror Nej, jag Come On and Love Me finns inte med. Det är Watching You, Rock Bottom, Strange Ways, Room Service. Ja, Rock Bottom och Watching You. Aha. Men Strange Ways tror jag att det tror du att det är äkta? Ja, men det är sån där lead vocal akkurat som på Baby Driver på demonen. Ja, just det. Ja. Men vad tyckte du om Jeans sång där då? Nej, jag syns det är kul att höra på. Egentligen syns jag det är något av det kulste på hela boxen, men det är ju det är. Det är ju inte något som är ment för att vara en bra ting liksom. Men det är som Baby Driver. Jag syns det är dritkult att höra på. Kämpekult att höra på Gene på Baby Driver också. Ja. Jag tycker det är roligt att de tog med sådana grejer. Jag är lite alltså om Paul Stanley skulle bestämmas så skulle de ju aldrig släppa något som låter undermåligt. Men på den här boxen har man ju vågat glutta lite på det där. Här leker vi lite. Det tycker jag är en bra grej på den här boxen. Att man lyckas med det lekfulla. Ja, det är väl tur att han inte har så mycket att säga till då. Nej, det är nog det. Men det var ju det som jag sa, alltså, att det är kul att föra Strange Way live för en gångs skull i varje fall. Inte live för publik, men på hur det skulle kunna låtit. Men det går ju snack om att man spelar den där live någon gång, men det finns ju inga upptagna bandinspelningar, ingenting på det, så vi vet ju egentligen inte när och var och hur. Vilken ska spela? Strange Ways? Strange Ways. Jaha. Men den har spelats tidigt 74 då eller? Nej, på 75. Jaha. Men det finns ju... På Hotter Hell-turnén i så Nej, fall. på Dress to Kill-turnén. Varför skulle man dragit med den där om man inte hade den på Hotter Hell-turnén? Ja, det får du fråga dem om. Varför skulle man fått för sig att nu ska vi köra den helt Ja, plötsligt? de kanske ville bara... Nej, det där låter som lite. det där är Kiss-fantasier. Det där är fantasier. Det där är Gene som har sagt någonting. Det enda som skulle kunna gälla är ju om Peter skulle sagt jag måste få sjunga den här, annars slutar jag bandet. Ja. Vad säger du Johan om det där? Har inte du hört också det här med Strange Way? Ja, jag instämmer med dig. Ja. Nu har ni somnat in i något jävla pillerburk eller sånt. Det där kan inte stämma det där. Varför ska man stoppa in den låten som är så okissig och tung och... Nej. Av samma anledning som man dissar Rock'n'Roll All Night från början och väntade ganska länge in i turnén innan den kom med. Ja, men det är några spelningar man väntar, inte hur länge som helst. Men jag tänker också om varför skulle, när det är villigt att testa den på en soundcheck för eventuellt att ta den till live, så ser jag inte någon grund till att det inte skulle vara villigt att pröva en live och se om den fungerar på en konsert. Alltså. Och sånt, den enda gången som man vet att de har spelat den är ju på Kiss Cruise, och då fungerar den väldigt bra live. Alltså. Men du Nils, varför tror du att Gene sjöng och inte Peter?
på grunn av at jeg tror ikke de tok opp noe vokal i det hele tatt på det greiene der. Jeg tror det antageligvis det er en gjennomkjøring før en gang hvor de har tatt den opp uten vokal, og så vurderte de å ta opp vokalen i studio etterpå. Jeg tror helt sikkert at av den soundchecken der så finnes det 3-4, i så fall 3-4-5 versjoner at de har kjørt gjennom låtene på alle soundchecken, og du har ikke fått hele den soundchecken. De har sikkert spilt 15 låter där och så har det varit de samma låtarna 5 gånger kanske. Det tror jag också. Ja, det kan det ju stämma. Ja, ska vi se vad har vi här då? Det borde kanske haft med Two-Timer och Let Me Know på Alive. Ja. Ja, men de spelar ju bara dem i Detroit. Ja, men det räcker ju. Ja. Ja, varför Nej, men de har väl de spelat den i Cleveland också väl? Let Me Know. Ja, men då finns det ju en version till ju. Den har jag glömt bort, den som är på You Wanna The Best-skivan ju. Men den är väl fusk? Ja, men det är väl de andra låtarna också. Vad fan? Jo, men de spilte ju Let Me Know både Detroit och Cleveland. Ja, men i Cleveland finns den. Är det den som är på... Jag regner med det, för det är inte den som är på, det är inte den från Detroit i så fall. Men hade de ryms på skivan? Annars tycker jag det är 2 bra kapningar. Om man ska kapa låtar så ska jag nog ha valt samma låtar att kapa. Ja, inte Let Me Know, för det är den bästa låten Kiss har lagat någon gång. Så Det tror jag ju inte. Det tror jag ju inte. Ja, vi kan ju rösta om det någon gång får vi se. Jag har hört den live i Göteborg. Ja, men du har en podcast som heter Let Me Know. Ja, men det var bra. Det är klart du lite. Han tillägnade den åt oss. Ja, det var fint. Alltså att den var bra låtet. Fan. Men det här har vi en så här. Peter var inte där skulle jag säga på Strange Way. Säger... Men var det som trum? Alltså, jaha, då kanske det är det där att de har lagt på rösten senare. Eller så sjöng Gin för att inte Peter var där. Ja, eller så var det någon annan som trumma. Ja, någon annan. Ja, det... J.R. Smalling har ju spelat på många av de här demosarna från Magna Graphics, så att varför skulle inte han kunna sitta där och dunka då på en soundcheck? Ja, det var väl en rätt så bra. Vad hemskt. Tänk om det inte är Peter Criss på någon av låtarna där på samma. Det är J.R. Smalling eller vem. Nu har du öppnat en can of worms här. Ja, det är tur att han inte kan stämma Paul och Gene här nu. Ja. Är du säker på att Peter är på live? Nej, nu vi bara snackar så här så vet man ju inte. Åh herregud. Och titta här Daniel. Det kanske inte är han som kör, overdubsen heller. Det kanske är någon annan som kör overdubsen sen. Oj. Let Me Know är en bra låt, Daniel. Du måste acceptera det. Den är lika bra som Fits Like Vem a skulle du Glove. byta ut på Alive mot Let Me Know då? Vilken skulle du plocka bort? Vad var det för något på den där skivan igen? Vi ska se En här. miljard gånger. Finns det någon du tycker är dålig? Jo, Nej. Let me Go Rock'n'Roll. Usch vad jag hatar det. Nej, herregud. Den har jag alltid tyckt är tråkig. Inte live. Det är så här... De avslutade med den länge. Den var ju så pass bra. Men varför skulle man inte kunna ha den som extra bara då? Ja, men jag tänkte om det rymdes skulle man ju ha haft med för det. Men jag vet inte, rymdes de här låtarna? Nu fortsätter han här. Låter inte så Oj. på trummor. Nu måste vi faktiskt... Vi får höra på den där Strange Ways här igen. Ja, vi får höra en gång till. Ska vi se om det är Peter. Nu har den här mannen satt lite krusiduller i huvudet på här. Är ni beredda här nu på Peter-analysen? Vänta ska vi se. Vi spolar in lite i låten. Vad säger ni? Ja, det är otroligt simpelt spel. Det är nog inte Peter Criss. Det är den andra killen. Vänta, vi stoppar in lite längre in här då. Det är bara riden i princip man lägger på.
Är det därför det är på sång då? Han faktiskt var någonting. Jaha, det var som vanligt. Kiss har gjort något dumt igen där. Vad var han då? Ja, Om man lyssnar på Room Service, vi kan ju lyssna på den då. Är det lika enkelt, simpelt trumspel där då? Vi spolar in. Det här är inte bra att göra så analyser. Ryan, det är exakt samma spel. Men jag tycker att det här är en bättre. Där har vi ett till också. Oj, det här är bra. Är det där Peter Criss? Det är bra. Det är Men mycket är det bättre Peter- på Let Me Men Know. är det Peter Eller Criss? på Strange Ways. Men är det Ja, Peter du. Criss som är frågan? Det kan ju Vad? vara så att han inte var med på Strange Way och hoppa in senare. Det vet vi ju inte. Nej. Att Ja. han var borta första... Vad säger Bernt då? Han har inte sagt någonting. Det var det jag tänkte på. Ja. Bernt, har du någonting? Är det Peter Criss på trummor eller inte? Jag passar på den faktiskt. Jag tycker ni har det som någon så förtjänstfullt sa, open up a can of worms. Och klockan är liksom i realtid 22:15. Det är en fredagkväll. Jag vet inte Ja. vad ni har i era pillerburkar eller vad ni har druckit. Men jag tycker att det där bör ni ta reda ut på måndag morgon klockan 9 istället. Nej, men det är ju sånt här som är intressant om man har tagit ett antal piller. Och då kommer ju de här intressanta diskussionerna fram då. Att till mig brukar de säga att jag ska gå och lägga mig ifall jag har gjort det. Men, Ja, men ni det är... är ju för att du blir så våldsam alltid när du har ätit dina piller. Jo, Och sånt precis. där. Ja, så att vi blir lite rädda för det nästan. Och sånt Ja, där. ni vill Men ju- det där var ju intressant egentligen. Ja. För Strange Way, det lät inte som Peter om man börjar tänka på det. Det var väldigt monotont och simpelt. Ja, usch. Vänta ska vi se, här kommer det en. Gjorde en jämförelse i låtarna från det. Version på The Grid. Jaha. Vad är det här för någonting? Det hänger jag inte med här riktigt. Det är Johan och the Best-plattan i YWTB. Ja. Ja, Men vad okej. menar han med The Grid? Ja, jag förstår inte heller riktigt. Ja, det där var avancerat. Det får han förklara lite bättre i sådana Ja. fall. Jaha, då hade Peter varit... Men Peter var ju alltid arg, så att det var väl ingenting konstigt på det sättet i sådana fall. Och sen har vi en nästa. Peter Ghost Notes är oförhämtliga. Jaha, är det fler som har hört samma sak här? Men vad menar han med det här? Att det är en spöktrummis? Ja. Men Paul-snacket efter 100 000 years i Cleveland upplever jag är det snacket som hamnade på Alive. Cleveland, Det stämmer nog. det stämmer. Ja, jag tror det. Okej, då behöver vi inte lyssna. Är det där han är på rätt så på G också? För att han är ju jävligt dålig på någon 100 000 years. Det låter jättemesigt. Ja, det är väl en av de andra... Ja, han Portland låter... konsert. Han låter så oengagerad. Ja, är ni rock'n'roll eller inte? Ja, det är ju den andra Ja, Davenport-konserten. så att där den väldigt- är usch. Då vart det bara så, vad är det här för någonting? Ska man lyssna på det här? Så att Jag det- har en sak här. Jag har fått ett messenger från Ja. Thomas Munter. Ja, God kväll, så underbart att träffa dig och härligt att ni livepoddar. Vill gärna höra några analyser om liveinspelningar. Sen måste Bernt svara på min fråga om bomberna. om bomberna. Ja, Vilka bomber? vilka bomber? På Alive-skivan, bomberna på Alive-skivan. I Deuce. Ja. Bomble. Men vad ska han ha för svar om bomberna där? Bernt Ja. var ju inte där 75. Jo, han sa det. Han har aldrig varit där 75. Bernt var där. Bernt var, Den jäveln. Bernt var 76 på Gröna Lund. Där såg han Ja. bomber. Men- Eller hur Bernt? Ja, så vitt ni vet i alla fall. Ja. Nej. Eller har du får ljugit svara. om att du var där 76?
Jaha, vad hände nu då? Ja, den som hostar den ljuger, så att jag var tvungen att hosta. Nej, men jag är intresserad av vad har han för källa på det, för att citera Roger Nilsson? Nej, han sa att det var Va? du. Mig? Ja. Roger var inte Johan. ens inblandad. Det här, det är det inte på grund av att de har sålt dåligt utav sina Clifford, han gillar bara I was made for loving Ja, you. men det här att de skulle ha sålt dåligt utav de andra albumen, det har de ju inte riktigt gjort heller. Det är väl bara att det Nej. kostade mycket att göra musik och Dåligt med pengar på Ja. alla Men sidor. du vet ju i dagboken hur det har gått där. ja, för det efter inte direkt efter Kåbohåll. Det var ju någon konsert, det var Kåbohåll 13 000, sen kom det 1500 tappra och tittade då 2 Ja. dagar senare eller vad Ja, det men var jag för tänker på någonting. skivförsäljningen. Ja, för den har ju gått upp hela tiden. Så Ja, det den Ja, är ju men- liksom... Men jeg har jo hele tiden sagt at Kiss solgte ikke så veldig dårlig. nej. Problemet var at Casablanca gikk dårlig. Men det er så klart, Alive solgte som faen, men problemet var at i det øyeblikket, på den tiden, når de skulle utgi en liveskive, så var det var det siste du gjorde før det gikk til helvete, det. Det var sånn der, ta og tyne ut det siste av livet til et band. Så det at Alive solgte bra, det var bare heldig for dem. Det var sånn det er ikke det at de forventa å selge mye mer av en liveskive. Men den var, vilken plats var den på jag kommer på inte ihåg. Billboard-listan? Den var väl uppe på topp 10 har jag för mig. Var det topp 9? Ja, Jo, eller Ja, den jo, står- men det er en av de første liveskivene som Ja. solgte bra. Før det så var en liveskive noe du ga ut akkurat som en best-of når du ikke hadde noe annet å gi ut. Men Dress to Kill var rätt så högt uppe också. Den var väl Ja, på... Ja, jag hade ju missbedömt den helt. Ja. Ja, för den var... Du dissade den innan sen när du började läsa dina egna anteckningar. Jaha, nu är den på plats 30 och 25. Och du trodde att den skulle dala, så den var ju högt uppe. Och sen var det på den här skitlistan var den ju högt uppe. Den Cashbox. Cashbox. Den som Bernt har dissat hela tiden och satt i en köpelista. Och han har dissat Ja. den helt. Där var den högt uppe. Ja, men du kan si det sånn, hadde de 3 første skivene solgt bra, så hadde ikke Bogart hadde de solgt dårlig, så hadde ikke Bogart reagert på at et andre selskap prøvde å få tak i Kiss. Nej, då hade han inte brytt sig Nej. ett dugg om det. Så de historien stämmer inte riktigt det där att det... Så att Nej. det är som du säger, för Casablanca fick ju in sen helt plötsligt väldigt mycket disco där vid 75. För tittar man på den här dokumentären så började det väl där 75-76. Ja. Och sen kom ju den där idiotiska satsningen de gjorde. Var det 78, Bernt? Den här Thank you, it's Friday eller vad det är. Sånt där. Ja. det är, Som- fint. Det är fina grejer. Ja, Men- hur många upplagor har du utav den? Alla pressreleaser de har släppt eller pressar? Jag äger bara en, men den är god den. Får jag ställa Det en gjør fråga till faktisk Nils? jeg og Bernt, så det Ja, men det var skönt att Ja, höra. ja, Äntligen någon som erkänner. Den filmen låg på... Var det på Plex den låg ett tag? Jag har Ja, för så mig kan att det tank- vara. jag tog för Det mig har att jag tanken glömt att nu. Friday låg på Men- Plex ett tag och den var... Och Bernt sa det var ju film och den... Och sen försökte han få mig att Vänta ett tag nu. Om du pratar om Plex, då pratar du inte om Plex egen tjänst utan Bernts Plex-tjänst. Där finns den. Var den på din tjänst den fanns? Ja, Ja. Ja, just det. Men- Du delar ju med dig utav den där Men- till mig. Just. Får jag Men den ställa var en ju fråga? fruktansvärt dålig. Fy fan vad dålig den var. ja men Men Jeff får jag- Goldblum är så Ja. bra i den. Ja, vad En av vill hans du tidigaste på det? roller. Ja, jag vill ställa en fråga till Nils som vi hade i början. Ska vi se vad Nils svarar på den. Om Alive hade bombat, hade Kiss försvunnit och Casablanca hade försvunnit då? Det syns jeg er vanskelig å si, men det kommer helt an hvis Casablanca Jeg tror det er større sjanse for at Casablanca hadde forsvunnet enn at Kiss hadde forsvunnet. Men ellers hadde Casablanca endt opp som et rent sånn diskobolag, liksom. Men hade Destroyer kommit då? I den Nej, det- utformning? Det tror det Eller
Bob Ezrin var ju nästan inne förra live Ja, kom, jo, så jag det är vanskligt att säga. Men jag tror Destroyer hade kommit samma sörne. Men spörsmålet är om Kiss hade blivit så stora då. Det är nog helt annat. Ja. Det kom en fråga till Daniel här. Daniel, Ja, yes. ja, du har en fråga här. Ja, men jag tror jag var inne på det lite tidigare. Jag tycker Ja. det bästa med den här boxen, det är ju den här livespelningen från, vad hette det nu? Wildwood. Ja, exakt. Den tycker jag är ju jätteskön. Och den är ju snarlik hur Alive lät, tycker jag. Jag tycker de spelar ganska snarlikt. Det var väl disk 3 du gillade då? Ja, det var det. Disk 3, ja. Ja, den är ju jättebra och funkar som konsert. Och det är skönt att höra en rå konsert utan alla påläggen som ett komplement till Alive. Men för mig, efter att ha hört alla de här skivorna och allting, jättekul att höra. Kul att höra vad som ligger till grund. Men jag tycker egentligen ingenting toppar Alive. Så jag måste säga att Eddie Kramer gjorde ett bra jobb och få fram liksom det bästa ur Kiss på Alive. Och det är inte konstigt att det blev en klassiker. Men vad syns du är kulst då? Detroit eller Wildwood? Ja, de är ju bra också, men jag tror nog att jag håller Wildwood. Nu är det några veckor sedan jag lyssnade på Detroit, men båda är ju bra. Sen har ju Detroit, det var ju det man tänkte var Alive liksom, från Detroit. Så det har ju en speciell plats eftersom det är liksom det man tänkte som Alive. Men jag måste ju säga att den här andra spelningen är ju nästan bättre. Sen ska jag säga att den här halva spelningen kanske är den bästa. Den är Cleveland. Ja. Men den får man ju bara halva, så jag vet inte riktigt hur om man får höra hela den. Men det är ju... Men den finns ju i delar att leta upp om du vill hitta delarna. Jo. Så får du bygga ditt eget pussel. Och fråga Roger. Jag får fråga Roger. Roger har mycket konstiga grejer. Jag har Och dem. sånt där. Ja, det förstod jag att du skulle säga. Men för mig så syns jag både Dress to Kill och Alive-boxen har blivit mycket mer intressant än det jag trodde det skulle bli. För när jag hade räknat med att det kom en Alive-box, och då hade jag förväntat att den blev omtrent sån audiomässig. Jag vet inte om du har sett en Super Deluxe av Live and Dangerous med Thin Lizzy. Ja. Och där har du liksom, jag var rädd för att du skulle få alla konserterna och de skulle nästan vara lika som på Alive, och då hade det inte varit så väldigt spännande alltså. Nej, men en del tycker att det var kul att den kom med den här konserten när han sjunger så himla dåligt på Stanley. För att få en konsert som låter annorlunda. Ja, och den lät ju väldigt annorlunda faktiskt. Det gjorde den sånt där. Så att det... Men om vi säger så här, vad kommer vi tycka om den här boxen efteråt? Är det en 10-poängare i boxväg, eller kunde den ha varit bättre? Vad tycker vi? Vad är arvet utav boxen? Jag tycker det är svårt att göra en box på en live-skiva. Det är kul att ha de här live-dokumenten från konserterna där man hämtar liksom, och gjorde den här klassiska plattan. Men jag föredrar ju kanske Creatures of the Night-boxen där du får spår som du aldrig visste fanns. Jag tycker den här Betrayed var fantastiskt. Och det var ju synd att de inte kunde klämma in några till spår där som de hittade lite för sent. Då hade ju den boxen blivit helt otrolig. Så det är sådana här överraskningar som man inte visste fanns. Det tycker jag är mest fascinerande. Ja, den har du hyllat många gånger, den där Creatures of the Night. Ja, den är det ofta hyllat. Ja, men den är klockren. Det är absolut den bästa boxen någonsin. Bra Roger, då är vi på samma lag. Ja, det är bara för att ni är så... Men jag är heller inte uenig i det alltså. Jag är enig att Creatures är den bästa boxen som har kommit till. Ja. Vad gör den boxen så bra då? Innehållet. Olika tagningar på låtarna. Och sen att vi fick massa soundboard-konserter i den också. Det är... Ja, Men helt... sitter du och lyssnar på de där olika tagningarna? Ja, det är väl klart jag gör det. Jag vill när gör du det? När du åker till jobbet på morgonen? Eller? Nej, jag kan sitta hemma när jag sitter och gör någonting och så har jag det på. Jag kan till och med lyssna på den jävla kyrkklockan alltså. Ja. Sen är det ju en spännande period. Den är ju inte så överrepresenterad som 70-talet. Utan men varför är det en spännande period när du hade Ringmutten med? Nej, men eftersom Kiss sen återföreningen har ju bara handlat om 70-tals Kiss, om vi ska vara ärliga. Det är ju i stort sett bara det handlar om sen 96.
Så därför tycker jag det var kul att de la krut på en skiva som inte sålde någonting och som inte har, som hälften är liksom ersättningsmedlemmar. Men de var ju tunga, de var ju annorlunda. Livekonserterna låter ju helt annorlunda mot för tidigare. Visst, han hade problem med en del solon, Vinnie Vincent, men en del solon gjorde han ju jättekola grejer med. Och sen har du demo som vi ingen någonsin har hört med på den här plattan. Okay. Och jag tänker på en sån där tagning på War Machine. Det är ju helt fascinerande att de gjorde en sån tagning på en låt Kiss. Liksom en lång jävla tagning med långt intro och allt. Jag tycker det är jättefascinerande. Jag kunde inte ens tänka mig att de gjorde såna grejer. Så det var ju, det liksom öppnar ju dörrar, den här Creatures boxen. Alive, det är ju livekonserter. Vi fattar ju att det lät så. Och då är det lite kul med den här grejen de gör med Gene Simmons på Strange Ways. Men det är bara som en lite kul. Creatures, det är ju riktigt ny fakta, ny information. Det kan jag hålla med om. Att Alive-boxen öppnade inga dörrar precis sådär. Det kan jag hålla, Tack Daniel. Det kan jag hålla med. Jag håller med varenda ord du säger. Ja, såklart du gör. Du älskar ju Creatures så det var inte så konstigt. Det är ju självklart. Men vi hade en fråga här tidigare här som var rätt så intressant. Det är så jäkla mycket i chatten. Och den är väldigt enkel fråga att svara på faktiskt. Vilken platta tror ni får nästa boxbehandling? Ja, och vi kan ju säga direkt att Bernt får bli besviken. Det blir ingen Destroyer-box. Nej. Men det kommer komma Destroyer. Men jag vet vad det blir. Ja, vad blir det då? Det blir en 35-årsupplaga. Av vad då? Av The Elder. That will get the box. Vad har du rökt på idag där i min Jag har pratat med Jeff Fura kanske. Aha. Ja, Elder kanske finns med i planerna, men det kanske finns med i planerna. Den är på det stadiet, ingenting annat. Men då ska vi tänka så här att, för jag hoppades på en uppdatering på Destroyer, den kan jag ju glömma utifrån den planen jag har. Men det kanske kommer annat roligt på Destroyer istället som kommer överraska. Men jag har ju en otrolig fantasi som jag inte pratat med Jeff Fura om. Och det handlar om en väldigt speciell box som repar av 1974. Och det är The Originals. Den boxen, pojkar. Så du menar att det ska göras en box av en box? Ja, eftersom man hoppade över första Kiss. Man hoppade över Hotter than Hell. Och det vi har fått rätt på är också att Hotter than Hell finns i en crisp och clear version som är definitivt värd att lägga pengar på. Men sen så har vi det lågt hängande kortet, nämligen Rock 'n' Roll Over till hösten. Bra, äntligen hittade du spiken. Nu har du rätt. Har du flera? Men vad är det som kommer till våren då? Ja, det ska väl hyllas lite Destroyer. Jag kan inte... Jag varit i alla fall så här... När jag fick höra informationen så sa jag så här... Aha, oj, det hade jag inte tänkt med. Är det typene till... Da begynner det å lukte typene till Eddie Kramer från Anaheim då. Vi får se. Jag får inte säga någonting. Men det var lite... Men det är ett mysterium varför de professionella typerna till Eddie Kramer från Anaheim inte hamnar på Destroyer-boxen. Så det må ju vara det mest obvious att utge till våren då. Ja, vi får se. Men det kommer hyllningar till... Men det är ingen box till Destroyer. Det är hyllningar till Destroyer. De ska fira 50. Hurra. Vi pratar alltså om ett supplement till boxen. Ja, det kanske det är. Sen kanske det är någonting annat godis också. Men hvis det är en dobbelskiva där det är folk som spelar cover av låtar på Destroyer så kan de behålla den alltså. Akkurat som det. Nej, varför skulle... Nej, men hur skulle du kunna Metallica komma med Metallica-skiva? Nej. Kom med en helvete skiva. 200 covers. Masse covers av låtar från Metallica-skiva. Helt meningslöst. Nej, inget sånt där. Vi har haft Kiss My Ass en gång och det räckte. Det var halvkul då. Ingenting sånt. Nej. Nej, det här kommer från en klok man med kåpa på huvudet på vissa möten.
Han går in i Jag ett har en mörkt liten rum. fråga. Får jag slänga in en fråga, Marco? Ja. Jag funderar på, tror ni någon i panelen här att de kommer att göra, för jag kom ju in i Kiss på 80-talet Ja. och jag är ju sugen på att höra, det är kanske därför jag gillar Creatures så mycket, för att det är att snudda där jag kom in. Men tror ni att de kommer göra någon boxer på någon platta som var utan smink? Vill du bli glad eller? Ledsen. Så har mannen med kåpan yttrat sig om någonting. Nej. Men hvis jeg skal uttale meg, så hvis det er sjans at de kommer med noe uten sminke, så vil jeg regne med at det er Revenge. Okej. Jag kan ju säga att det inte är Hut in the Shade i alla fall. Nej, den kan jag skippa. Men... Men det var det jag sa för några sändningar. Jag kommer inte ihåg när jag sa det. Det vore intressant om de släppte en box med blandat ifrån alla låtarna på 80-talet. Alltså från alla du tänker att skivorna. man gör en sån. Ja, just det kommer jag ihåg. Ja. Det var ju en variant. Ja. Ja. Men det kommer, mannen med kåpan har yttrat att det kommer någonting från 80-talet. 80? Osminkat. Osminkat. Ja, ok, likket opp da. Nej, det har vi inte sagt. Någonting. Jo, Men jeg mannen sier likket opp, for det vet jeg at de Ja, har det jobbet är en med norsk, boks det på. är en norsk gissning. Ja, så Men- har du hört Nei, att nei, men det det er ikke gissning. Jeg vet at de har jobbet med en likket opp-boks. vem är källan på det? Ja, det skal jeg ikke si, men det Hemlig. vet jeg. Är det också en man med Man med kåpa. Hæ? Var han också i det där mörka mötet? Där? Ja, og Ja. så blotter jeg traff på men den gata. boxen kan vara intressant faktiskt. För det är ju sista Ja. kapitlet, näst sista kapitlet på Vinn i alla fall. Mm. I sådana fall. Så den skulle vara Var det intressant. var det något fel nu på en The Originals box? Nej, Nej, men inte du nu. har- När du lägger fram det på det sättet så köper jag ditt argument. Att vi får både debutskivan och Hot Run Ja, Hell. men Hot in Hell och debutskivan kommer komma. Så det behöver man inte Separat tänka på. ska jag tänka. Ja. Ja, när då? Det kommer som en överraskning till plånboken där sen. Ja, Då det sviker den, ja. Då svider det extra mycket. Jeg tror førsteskiva kommer før, ja, når i det øyeblikket de finner ut at det å skrive 45 og 50 bare var et dumt valg. Lägg upp sista kommentaren. Vad är det då? Jag sa den där. Jaha. Ja. Självklart. Men då kan Men jag ju fråga dig. då borde ju Bernt ha vetat det också. Han är ju i kontakt med Winnie hela tiden. Fast Nils, jag skulle vilja fråga dig. Mm. Vad hände med den här julmassaken som Winnie skulle komma ut med? Och där han har dragit in den igen. Den här, Julmassakern. Ja, Det skulle jag komma fått en med mig. julsedel eller julbox som Bernt hade med. men var i inte det bara en Berntjournalen. CDR-skiva eller någonting alltså? Men du kan stille spørsmål. Hva har hendt med alt Winnie skal gjøre etter han kom tilbake i 2018? Ingenting. Det händer Nej. ingenting. Ska vi ta ett gemensamt möte med Winnie och ställa frågorna på det finaste sättet som det går innan han slänger ut oss från sin bekantskapskrets? Nei, han er helt... Nej. Han eller hun er helt håpløs, og jeg mener, jeg var der, altså. Ja, det var ju då bra bild. det var ju då hen-frågan väcktes till liv. Där, ja. Ja, Just. Det var ju sista grejen han gjorde som var någonting. Det var ju den där. Ja. Ja, Men men det sen var förstår vi ju alla att han kommer ju aldrig att få ut någonting mer. Eller hur? Ja, men Bernt hoppas. Ja, man kan ju hoppas. Men det var den helgen jeg beskrev som å være en del av Twin Peaks. Va? Hela Winnie Vincent. Är han Nei, en- hele den helgen føltes litt som... Jaha, okej. Det føltes som å være på... Som blanding av Kiss Expo og Twin Peaks. Men Åh, hur menar du herregud. då? Vadå Twin Peaks? Nei, alt var rart. Det var jævlig kult, men alt var rart. Og når du Rart, plutselig hva var det ser for- Winnie tusle med de dameskoene sine og håndveska bortover gangen, liksom. Det, Allt var snuttigt och gulligt och blommigt. Konstigt Ja, är det- rart. Vi ser rart konstigt. ja, det er Nils, konstigt. Ja. Konstigt. Ja. Nils, vi gjorde för ett par år sedan en intervju med Micke Becker som regisserade och producerade dokumentären om den försvunna gitarristen. Har du sett den intervjun som vi gjorde? Ja, jeg mener jeg så den. Ja. Och det som vi kommer fram till är att om
inte Micke Becker hade varit så otroligt på att försöka hitta den försvunna gitarristen, då hade Vinny fått blomma ut till den som han faktiskt vill vara i lugn och ro. Nu så var det ju att Micke Becker drog igång en så pass hype som sen gjorde att Vinny i sig insåg det att jag måste komma och göra någonting för mina fans. Men, Och hade det inte varit för Micke Becker så hade han fortfarande suttit där med sin... men får jag bara ställa en Men fråga? heter han inte Melker? Jo, Melker. Jo, Melker Becker. Melker. Förlåt. Ja, Ja, men förlåt, en Melker. fråga. Vem i USA vet vem Melker är? Och han grävde det här. Vem visste om det? Det var ju bara vi i Sverige som visste Nej, det. nej, Jag måste säga nej. Roger, jag tycker det var fascinerande. Hur kunde den här Melker sälja in det här konceptet till Sveriges största kanal SVT och göra en dokumentär? Nej, för du Den hör ju bedriften själv. är ju Det otrolig. här är mannen, gitarristen i Jo, debuten, men Kiss. vi- Han vi- bara försvann. Ja, Jo, det är men otroligt. men jag tänker Kan- på det här att typ att han tvingar ut den i offentligheten Ja. på något sätt. Men hur visste amerikanska fansen om att Melker var där och gjorde den här tv-serien? Ja, Nej, det Nils är- har tjallat. Nej, men det var någon som sa hej Nils när på kameran. Jaså? Kära kamrater, Ja. innan jag analyserar sönder det här, låt Nils få prata. Ja, men det är ju ingen Ja, som men det sagt gör vi ju. någonting. Vad Nei, det fan har bra. ikke, det er ikke noe jeg har fått prate. Jeg vet Ja. Jeg syns det er vanskelig å si, for nå husker jeg ikke hva han heter, men jeg tror det er han som hadde litt vanskelig å bevege seg pga. Av størrelsen. Jeg tror det er han som Ja. maste fram Vinny, altså. Fan, det är... Vem var det som hittade Vinny, sa du? Det var... Nei, han som var ansvarlig for både den Peter Expon i New York og den Jaha. Vinny. Han som alle hata etterpå. Men är det inte han jäkar ju så fruktansvärt med Vinny och skriver fruktansvärt dåliga kontrakt, så Vinny kan ju bara göra vad han vill hela tiden. Ja, men det virker jo som alle gjør. Ja, men det- Alle hater jo Vinny etter... Ja, men det är ju för att ingen lyckas skriva ett kontrakt där det står gör du så här så kommer det stämma arslet av dig. Jo, men Vinny skiter jo i de kontraktene, virker det som. Så Ja, det- men då åker man och slår lite knäskålar och sånt där. Nu kommer brutala finnen fram här. Nej, jag skulle bli så förbannad på sånt där. För att det var ju vi hade en kontakt med Vinny här, kanske ta hit honom till Sverige, och Vinny själv var lite på G. Men sen när vi satt och pratade, vi som arrangerar Kissing Time, då var det bara så att vi fick kalla fötter, för att köper du resor, bokar, tänk om det där får för sig bara hoppa av helt plötsligt. Men, Ja, men jag Marco, tror- gick det inte ganska bra när han var där 96? Ja, 96, ja, men Jo, det här, men då. nu Men, nu men är jag det... tänkte, en av de sista gångerna det funkar med Vinny, var inte Ja, det men kanske där? det är ju efter det som Sen var Stockholmssyndromet det- kom. ja. Han tappade handen, kunde inte spela efter det och alltihopa. Han har ju missförstått det där Stockholmssyndrom. Ja. Han har ju varit skadad sedan dess. Den Men- mannen. Men det er litt som på seg selv kjenner man andre, så bare for å være ærlig, opp gjennom årene, Johan vet jo litt om dette her også, jeg har også hatt problemer med angst opp gjennom årene, Ja. og når Vinny kom inn i det rommet første gangen i Atlanta, det første som slo meg at her lukter det angst lang vei, altså. Så jeg tror akkurat det samme. Jeg tror ikke du får han på et fly, altså. Okej. Nej. Det var det vi satt och diskuterade och kom fram till, att det där är jätteosäkert. Det är att kasta pengarna i sjön helt och Ja. hållet. Fast Nils, om vi går tillbaka till min ursprungsfråga. Tror du att det var en parallell process som gjorde att han kom till det här, ja, den här grejen som du var på? Så du tror inte att... Jeg tror ikke det har noe med dokumentaren å gjøre i det hele tatt. Okej. Fast Var det- de fick, med Melker Becker, och de fick väldigt mycket hat från USA. Fick de? Ja, de fick jättemycket hat för den där dokumentären i USA. Ja, men det var väl efter dokumentären hade kommit. Ja, efter dokumentären hade Ja. kommit så fick de väldigt mycket hat från USA. Och det var då han helt plötsligt bestämde sig att han skulle börja komma ut därifrån.
och visa motsatsen då också. Så att det kan ju vara precis som Nils säger, att det var ångest, att han ville inte komma fram som Bernt säger, han ville helst vara i fred. Han kände sig tvungen att komma fram och visa den här tuffa gitarrkillen han var. Fast han inte var det riktigt längre, inte med den dressen han kom ut med. Nej, Det var Hillary Clinton 2.0. Ja, då. Så att det stackar. Ja, och sen i USA så har vi ju det här, det otroliga hatet mot transpersoner, och det är inte ett dugg bättre mot homosexuella heller, utan att det finns ett enormt hat bland vissa människor. Och jag kan ju förstå att man kanske inte då vill komma ut, utan att man vill liksom bara för sig själv istället. Vi har en annan, kan vi inte lämna Winnie nu, för jag tycker inte vi kommer komma någonstans här. Så att jag tänkte lägga in en annan rolig brasklapp här. Som, det här är ju en box som många skulle gärna vilja se, för vi har ju den här Animalize-generationen. Men vad skulle den boxen ge om den kom egentligen? Det beror på vad den innehåller. Ja, naturligtvis. Du har ju alla de här tejperna. Det är det första man tänker på. Där Mark St. John tränar på att sätta de är inte roliga. Nej, de är spännande. Men de måste ju vara med. Sen måste du ha med alla de här där han tränar de har vi också hört. När han tränar på att sjunga sångerna, Paul Stanley, och försöker hitta orden. De måste ju vara med. Men sen vet vi inte om det finns, men man vet ju aldrig. Efter den här Creatures-boxen så har jag varit försiktig med att vara allt för... när den där Betrayed dök upp på Creatures-boxen, kan det inte finnas någon gammal Winnie-dänga som någon började leka med innan Winnie försvann? Vem vet? Ja, om jag inte är helt ute och cyklar nu, så hade väl Eric Carr ett par låtar till Animalize som aldrig dök upp. Säkert. Ja, men var de inte med på de här demoskivorna som vi lyssnade på då? Nej, det här var innan demoskivan. Men jag tänkte att det var någon av hans låtar som var kvar från den tiden på den. Men du kan si sånn, jeg tror vi har omtrent, hvis du har litt demoer og sånt som du har samlet på, så tror jeg vi har omtrent det som finnes fra Animalize. Ja. For det er en skive som har lagd nesten samme type desperasjon som Dress to Kill over et så kort tidsspenn. Det var ju för att Gene var ju tvungen att spela in hans film ju. För Tom Selleck kan hade ha tagit så jävla mycket tid den där skitfilmen. Ja, men grejen är att Tom Selleck hade ju bara vissa tider han kunde spela in på. Och då var han styrd av de tiderna. Det var ju det som var hela kruxet ju. Men hade Gene har ju alltid plockat ur sin gamla låda ändå. Gammal skräpmått. Han plockade ju fram... Vad hette den där? Murder in High Heels som är så stark. Oj, den är en grym låt. Ja, problemet skulle jag säga att flera av hans låtar där på slutet av skivan, Murder in High Heels, vad heter den? While the City Sleeps. De skulle kunna bli någonting, men de känns lite ofärdiga. Till exempel kan man lyssna på trummanet på I've Had Enough Into the Fire med Eric Carr, är ju jättebra. Men på de här två sista låtarna med Gene, då känns det som att Eric Carr trummar en säker trumning liksom på en demo. Så här ska man kunna göra. Och han har aldrig fått utveckla sina trummor. Det fanns väl ingen tid med Gene i studion som han hade med Paul. Och sen tycker jag också att de känns lite ofärdiga. Alltså det finns ju någonting där, men de är som hopkastade texter. Trummorna är jättetråkiga. Det skulle kunna bli mer. Och där kan ju Roger ha en poäng att Gene kanske inte var tillgänglig och liksom utveckla låtarna. Så de kom aldrig upp tillräckligt hög nivå. While the City Sleeps är ju en fantastisk låt med ett skitrefräng. Här var ju roliga saker som kunde följa med boxen. Så det... Ja. Men vad som skrev Jaha, det var en fotografen där. Ja. Jag skulle gärna vilja ha peruken faktiskt. Den skulle man vilja ha på sig. Den kunde man sälja ganska dyrt. Och pannbandet där. Då kunde det varit Prins Valiant på Halloween. Det var ganska bra serie, Prins Valiant. Ja. Herregud, så den var bra. Vem var det som skrev det? Det var Hellqvist. Bra Hellqvist här. Så att då ska vi se här. Vad har vi mer för någon dumheter? Är det inga andra boxar de drömmer bara om den där jävla alla? Jag tänkte återkomma till Daniel om revenge-boxen. Det finns ju inte så mycket där heller. Vi har ju redan det mesta. Ja, det är ju det. Vi har ju alla de här där han lägger på Slush Song finns ju alla. Ja,
Ja, men vi har ju inte den där med rapparen. Den skulle man ju vilja höra. Vilken? Ja, men det finns ju en version av Spit där de har lagt in en rappare på det här sega mellanspelet. Den typen av grejer skulle vara roligt att höra. Vad hette den låten som var med där som aldrig dök upp på skivan med Ja, Do det You finns ju Wanna en Touch? Va? Exakt, det finns ju en Men instrumental. Men den har fin- ju alla nu också. Den finns med sång. Gör den? Ma. Den har jag Jo, aldrig Jo, hört. på en jättelimiterad CD som någon har fått den från Bruce. Jag har sett Har aldrig hört. Det vore ju fantastiskt i så fall. den men var det- komplett. Ja, det Tydligen. vore- Ja. Nej, men jag kan tänka mig att det finns en hel del på Revenge eftersom Bob Ezrin hade så höga krav så måste ju i alla fall finnas jättemånga tagningar av varje låt. Du kunde Ja. följa progressionen av en låt. Det börjar så här så när Bob Ezrin piskar dem som Satan. Och så har det blivit bättre och bättre och bättre. Och så kan du få en tidig version, en mellanversion och en slut. Alltså jag tror att det finns ganska mycket. På Jaså? den, och jag vet Bruce har sagt att han har ju mycket material där. Och så den där rapparen och all slasksång och... Ja, men jag tror att det Men kan är finnas det grejer. någonting att lyssna på då? Ja, Ja. det Jaha, skulle jag okej. gärna höra. Ja, okej. Jeg tar 100 ganger hele Revenge-boksen av Animalize. Altså. Det er... Jaha, du vill inte höra på Mark St. John när han övar skalor? Jeg syns jo Animalize er den dårligste Kiss Studio-skiva. Så det Aj, Och här, men hur går det? Då måste, Nils, hur går det ju? Men hur Jo, går det med ihop? Magnus. Men hur går det ihop när du har Det är med inte Magnus sämsta. som älskar Animalize i Det samma... är inte Ja, han får jo sammenbrudd hver gang, så det er greit nok. Ja, det är ju synd om honom då, Magnus. Som du Eller säger, I Had Enough To The Fire er en fantastisk låt, men Ja, tack. så er det relativt dårlig ellers. Det Men er vad tycker du om Feels in the Night då? helt grei, men jeg syns ikke det er noen stor Kiss-låt. Heavens Varför on inte Fire. det? Nei, jeg har aldri likt noe spesielt. Ja, men den är ju jättebra ju. Va? En hit i Sverige. En hit i Sverige. Ja, det är hit i Sverige. Hit i Sverige. Ja, det var det i alla fall. Här har vi en som tycker en box som Johan Wallin skulle bli glad i. Bang Bang Ja, You i det- 10 versioner. Perfekt för Johan. Bang, Men- bang. Men der finnes det jo bra ting. Ja, Ja. Ja, jo, där gjorde Ja, men Paul vem Stanley ska en hel del. Den boxen skulle inte jag behöva köpa i alla fall. Då räcker det att jag lyssnar på Spotify. Nästan alla låtarna finns ju ute i demoversionerna som är med på plattan. Man skulle vilja ha Jo, en fin men- version av Sword and Stone i pristine quality liksom. Det kanske finns med sånt Paul som du på inte har sång. hört. Du har inte hört allt, tror jag, Roger. Ja, de Nej. Paul-demoene er jo helt fantastiske i forhold til hva som havna på skiva, syns Och jeg. så tänker du Jeans låda 88 demos. Den är ju jättestor flyttlåda med grejer. Från Han- hans Walt det finns det en del låtar som Ja, var men han tänkta har till ju den inte skivan. han har ju inte gjort allt. Och så kan du skicka med hans lila kalsonger som man ser på baksidan där som en extra rolig grej istället för de där slipsen. tanga, just Perfekt. det. Tanga-kalsongerna, ja. Mm. Ja, just Och det. ska vi snacka Asylum Box så kan vi skicka med den här blinkande manteln med i den. Oh, där har du nu vart jag sugen på en Asylum Box. Ja, men då kan jag köpa Asylum-boxen om den manteln är med. Den dyra. Ja, den dyra. Hur mycket kommer boxen väger 15 kilo när du ska hämta den? Nej, men när vi pratar om boxar, det hela för mig handlar det om hur mycket finns outgivet som vi inte vet om. Men- Finns det 2-3 låtar som vi aldrig har hört, då är ju den boxen fantastisk. Finns inte det, då blir det ju lite svårt att få ihop det. Men om jag får gå tillbaka till Rock'n'Roll Over-boxen så hoppas jag på den här Queen for a Day att den kommer. finns inte. Är du säker? Ja. Det kan du väl inte vara, Johan? Du har ju inte varit i deras arkiv. Men jo, men jeg innbiller meg at hva heter han som gikk gjennom alle, han som var sjef for hele prosjektet i 97 igjen? Jeg har han som venn på Facebook, men jeg husker ikke hva han heter. Ja. Og han sa jo at han har hørt låta, men at det ikke er vokal på den. Precis. Ah. Då kan ju Paul sjunga in vokal på den. Men Den var ju tänkt Ace ju väl? Det var väl Ace som skulle sjunga den? Jo. Ja. Men du har jo den andre låta som, nå husker jeg ikke hva den heter, den som ligner nesten på Hard Luck Woman, som Paul sa har sunget på cruiset. So Long. Nei, er det det han heter? Ja, So Long heter den. Ja.
Nu har Bernt fått det här, men svara då Bernt Thomas Munter, säger jag. Igen? Vad var frågan? Du måste svara på någonting. Om bomberna. Bomberna är blod. Ja. Vilka bomber? Samantha Fox-bomber. Vänta, ska vi se om jag hittar här någonting. Nu börjar Thomas bli arg och vi gillar ju Thomas ju. Han är ju en snäll Ja, kille. Thomas är fin. Det är en fin människa. Ja, han kommer alltid i en rockkavaj och kommer där och spänner sig och har sig. Ja. Väldigt trevlig. Ja, han är trevlig. Men vad är det han vill veta? Skriv frågan. Om bomberna. Bomberna är säker? dos. Ja, vad vill han med? Vad var det han som skrev om de var starkare än Heavy Loads bomber? Ja. Ja, just där har du fråga. Var Deuce-bomber på Gröna Lund starkare än Heavy Loads bomber Jävlar. som du såg en gång när taket lyfte? Ja. Bernt Nu, har ju nu, ljugit. nu blir det här en ren spekulation från min sida. Ja. Nej, det vill han inte Du var ju ha. där ju. Ja, jag var Jag på vill ha Jarlateatern Ja. och jag tror att det här är 1978. Och den här historien kan gå i god för, därför att han var också där. Ja. Och en del av hans kompisar. Men man fick helt enkelt... på den här tiden så var det väldigt mycket hantverk och vad man gjorde var att man köpte en viss mängd kemiska grejer. som man sedan blandade i ordning. Och det här var ju... Stod du nära bomben, Bernt? Mm. Ja, jag märker. Nej, men vi var alla nära bomben. Jo. Så att det här var ju väldigt mycket hantverk. Så man visste ju inte från gång till gång, fick vi samma grejer? Eller inte? Fick vi samma mängd, samma tyngd? Jaha, du menar han som blandade olika? Ja. Aj. Han som blandade vad man kallar för guckorna. Och då var han inte riktigt säker på hur mycket han hade blandat, än mindre hur kvaliteten var. Så att han tänkte, jag tar i lite extra. Och Jarlateatern är en väldigt gammal teater och man har inte gjort rent taket på väldigt, väldigt länge. Och efter den här konserten behöver man inte göra det heller. Därför att bomberna var så pass kraftiga så att dammet som var i taket kom och liksom bara las över publiken. Fy fan. Jaha. Är det du fick i dig sen? Är det därför lungorna är paja, Bernt? Ja, och sen så kom ju den här sen kom ju tryckvågen. och den drabbar ju mest heavy load. Okay. Men vi som satt på de första 5 bänkraderna, vi kände ju både värmen och tryckvågen. Så att, och det kommer Kiss aldrig att Den var starkare toppa. än Kiss. Nu Thomas, nu har du fått svar på fråga. Heavy Loads bomber var värre. Det där minner meg om et norsk ordspråk. Jeg vet ikke om dere har det samme på svensk, men det er sånn derre Han har ikke funnet opp kruttet, men han satt veldig nærme når det smalt. Så kan det vara. Ja. Här kommer en fråga här. Elderboxen. Ja, skulle vara fantastiskt. äntligen. Men Det var ju det här jag sagt. det där har jag fått höra utav mannen från Kåpan att det är inte avskrivet. Nils Robert Kont heter han, den här killen. Ja, Konte. det stemmer. Ja. Stemmer. Det var någon som skrev det i chatten nämligen. Ja. Hadde jeg vært helt edru, så hadde jeg sikkert huska det. Men vad pratar ni om nu? Nu pratar ni inte om Elderboxen. Nei, han som er ansvarlig for prosjektet for okej. 97-remasteren. Okej, då så. Var det han som var ansvarig för You Wanted the Best, You Got the Best också? Var det där samma kille? Jeg tror det. Ja, och han hade ju en jättebra plan för den skivan som lät helt fantastisk, men sen blev det någon B-version tyvärr. Ja. Men Elderboxen där, om vi säger så, den är ju inte avskriven i alla fall. Men är det någonting ni skulle se fram emot? Ja. Ni skulle det? Om jag säger så här, jag var ju på föredraget tillsammans med Roger, Johan och Bernt. Vi hade en jättemysig dag och lyssnade på Elder. Och, Bernt tyckte inte det. Jo, föredraget var trevligt. Sen hade vi en paus och gick åt. Men det var trevligt. Det slutade trevligt i alla fall. Ja. Och sen gick... Det tar vi upp någon annan gång. Okay. Sen gick vi på konsert och jag måste säga att Elderspelningen
och Elder som live var bättre än vad den var på skiva faktiskt. Så Ja, att det var Wow. helt grymt bra. ja, så att det var väldigt bra faktiskt live. Tänk dig 300 man står och sjunger Mr Blackwell. Vet du, jag tycker det är lite roligt. Jag brukar lyssna väldigt mycket. Jag har lyssnat på Eddie Trunk i 25 år, ni vet han amerikanska. Ja. Och nu intervjuade han Bruce Kulick i veckan och då nämnde Bruce Kulick. Ja, det är ju helt otroligt. De gjorde ju en spelning med The Elder i Sverige så till och med han får ju nys om såna här grejer. Jag tycker det är häftigt. Men den var riktig. Och Robert Maid hade ju tagit dit sina gamla bandkollegor och det man måste tänka när man ser de här videos att de övriga i bandet förutom Robert, de är inga Kiss-fans. Vissa hade aldrig hört den här skivan förut. Oj då. Så att, och sångaren var en utav dem. Han var lite, är det här Kiss? Ja, det är Kiss. Men han gjorde det riktigt bra. Sen var fingerknäppningen med på Jo. The Eye. Och det tyckte han var så roligt. Vad är detta? Det är en hårdrockskonsert och vi står alla så här. Det hade han helt rätt i. Så att riktigt trevlig kväll med massvis med Kiss-vänner och massvis med samtal hela kvällen. Så att, jag tror vi alla gick därifrån väldigt lyckliga faktiskt. Och glada. Det var över förväntan i varje fall. Ja, det var Långt över förväntan. Men- Vi spelade ju in en liten film på slutet där som handlar om hur man kan behandla varandra på absolut finaste och bästa. Alltså du menar din sätt. kramfilm där ja. Ja just det, Ja. det gjorde vi också. Ja. Ja. Men den finns ju i julkalendern om man vill se den. Ja, nu fast kom den fick det jag upp. inte nämna så att det gör ju inte jag. Nej. Nej. Den är med i julkalendern. Men jeg kan si det sånn at for min del, av det som jeg hadde syntes vært mest spennende å få en Super Deluxe-boks på, Ja. hadde vært Unmasked, faktisk. Og første skiva, det kommer litt an på hva de greier å putte inn på første skiva, men på Unmasked, hvis du, sånn som der må det jo finnes demoer før det blir popversjoner av alle låtene på Unmasked. Ja, det skulle vara spännande faktiskt. Men det dök ju upp en demo på Chan där för ett tag sedan. Är det en äkta eller är det en fake? Det har ikke jeg fått med meg. Nej, men det låter inte som en fake-version. Det låter faktiskt som en demo-version av den. Ok. Men det är ingenting som AI varit och pillat i då, eller sånt här? Nej, det låter inte som det. Men- Den finns på YouTube, så lyssna på Ja, det jag- tillfälle. Aha. Ja, jeg skal gjøre det. Men det er sånn der er det ikke You're All That I Want som er på første Kiss-boksen? Det er jo Ja. skitkult. Hvis du hadde fått sånne demoversjoner av alle låtene på Unmasked, så hadde det vært kjempekult, synes jeg. För det är väl någon låt till i James Waltz som Pepe Castro har skrivit ihop med honom som är från samma period. Ja, det Jeg kommer stemmer nok. Queen for a Day. Nej, vad hette den? Jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men det är... Nei, men jeg husker at det er en Pepper Castro-låt der. Og han har jo låter som er litt sånn disco-aktig der på, Precis. i The Vault også, så og det er bra. Det er bra låter. Jeg har ikke noe problem med 70-tallsdisco, ja, så det Nej, det är väl ingen fel på 70-talsdisco. Nei. När den görs bra så är det bra. Men ska vi börja runda av det hela och så frågar vi den här enkla frågan. Vad har Alive betytt för oss här i panelen? Allt. Och när ni fick den, vad var upplevelsen? Upplevelse och vad ni tycker där. Ja, men jag kan säga lite snabbt här att jag kom ju in senare i Kiss, så mitt första intryck av de gamla skivorna var att jag tyckte att de lät, jag ska säga, inte så bra. Ja, men jag fick tag i The Elder och liksom första skivan och hade den här och tyckte det här låter inte bra. Er du som Men- taster, Bernt? Vem är det som poppar det är någon popcorn? det är någon som knackar på tangentbordet. tror Bernt, jag. stäng av micken när du poppar Ja, popcorn. Det kan inte ha varit jag. Det tror Jo, jag. det är alltid du, för du försöker alltid se så oskyldig ut. Alltid. Ja, men det var nog inte jag i alla fall. Ja. Men då var det ju så här att Alive var ju första gången jag hörde de gamla låtarna och tyckte att de lät bra. Så för mig har det varit liksom en väg in till gamla Kiss Alive. Det lät ju riktigt bra. Jag tycker fortfarande, jag har lite svårt att lyssna på de 2 första skivorna till exempel. Jag tycker att det finns jag tycker att de låter inte bra i mina öron. Och då tycker jag live-versionerna är överlägsna. Så att för mig var det en väg att hitta till gamla Kiss. Okej. Oj. Nästa.
Nästa person. Ja, men det var lite jag var inne på förut. Just det här kontrasten och ha live-skivan så man kunde lyssna på de här låtarna och sitta och kolla på posters liksom. Det var ju julafton. Det här var ju mitt band helt enkelt. Det var ju inget snack om det liksom. Så Ja, att, om jag var tyst där så var jag förundrad för jag tyckte att vi har Darth Vader på besök här nu. Men så kom jag på att det var Bernt. Jo, men sen kan inte jag hålla med Daniel om första skivan Hotter than Hell, för jag tycker första skivan är ju klockren alltså. Ja, låtarna är ju jättebra, men Ja. jag tycker inte att de låter inte bra. Trummorna låter som något burkigt, gitarrerna låter som nästan akustiska. Alltså, det är sån skillnad. Lyssna på Firehouse på första skivan och på Alive. Det är ju vidmils skillnad. Men- Du som Ja, är musiker, Roger. Det Du borde är ju det höra väl, det. Jo, jag vet, men har du lyssnat på demosarna ifrån? Ja, det är klart. Man har ju hört allting. Demosarna de låter lite bättre, får jag säga. Jo, men jag gillar ändå produktionen. Ja, det får du. Nej, för mig är första skiva jätteviktig. För den Ja, fick Maja. jag först. Men sen fick jag ju Alive som andra skiva. Eftersom vi fick första på våren 75, Alive på hösten 75. Och det var ju... Det var otroligt skiva. För då hörde jag ju låtar jag aldrig hade hört förut. Som Parasite. Och det var bara, vad är det här för någonting? Så att det, och sen sitter man där och lyssnar på den där med hörlurar. För det var ju inte så populärt att lyssna i högtalarna. Men Marco, du brukar ju alltid prata om att du gillar Doos. Vilken lyssnar du helst på? Går du till första plattan och lyssnar på Doos? Eller går du på Alive och lyssnar på Doos? Ja, det kan vara lika mycket på båda. Men Alive-versionen är bra. Alive-versionen är bra. Ja. Men jag gillar första, för den väcker så mycket nostalgiska... det är den biten som inte jag Ja. har, vet du. Jag har Ja. den biten som du har för Creatures och Revenge. Ja. Den är på min första platta. Ja, just det. Då är det min craving och det går inte att tvätta bort det för mig. Till och med Kissington kan vara bra. Oj, Om man oj, oj. säger så. Så det, Ja. men det är för att det ligger i mitt DNA. Det är ju som Roger kan tycka, vad hette den där jävla tråkiga låten på Creatures of the Night som han tyckte var så jävla bra. Saint Rock'n'roll and Hell. Sinner. Ja, Saint Saint och Sinner. Sinner. Och det förstår inte jag riktigt. Den är ju den är så seg. Och, nej, den är jättebra, säger Ja, han. da er jeg enig med Roger. Ja, det får du vara enig med Roger. Men du verkar ha en väldigt splittrad musiksmak, Men Nils. du kan, så att, men du kan si det sånn, for min del så er Alive var tredje skiva jeg fikk i 1978, og det er bare en del av grunnmuren for meg. Men alle skivene oppå til og med Love Gun, bortsett fra den Chikist-med-låta, for meg er det såpass... Det er grunnmuren av hele musikksmaken min nesten, så det er sånn der... Bortsett fra den Chikist-med, så er det helt ufeilbarlig det är nesten. inget fel på den. Den går bra, den. Ja, jeg greier ikke den. Men, Jo då, ta några öl så går det bra. men du kan si sånn, jeg greier ikke objektivt å si om det er bra eller dårlig i alt Nei. sammen. Det greier jeg Nei. ikke, for har vært med for meg for lenge, liksom. Ja, jag fattar. Ja, det är så pass... Det. Hur är det med Roger, eller Johan Wallin och Bernt där då? Vad betyder den här skivan för er? Ingenting? Bernt. Ja, jag tänkte jag skulle vara fin här och låta Bernt. Johan få gå före, men Bernt. ska vi vara sådana? Han vill vara sist där. Så Ja. du får börja. Nej, Bernt. men det här Hej beror på då, lite grann- Jan. Det här beror på lite grann hur du ställer frågan också. För att jag har ju andra nivåer i Alive. Vilket har framkommit i flera poddar som jag pratat om. Som har haft med Alive att göra när jag har fått den och så vidare. Men om du ska Och- bara plocka fram ditt djuriska Bernt. Vad är det för djur den väcker i det? Din känsla. Ingen men- sån här alltså- stereobild, hörlurar för 20 000. Nej. Ingenting Nej. så. Vad Jag- väcker någonstans? Är det din stortå, din pung eller vad väcker jag- den för något? Jag Ja. undrar som så här. Pratar vi om skivan som företeelse eller pratar vi om den här feta boxen? Skivan. Bara skivan. 75. Inte boxen. Ja, nej, men då är vi alltså i en känslig tid i mitt liv. Alltså jag var 14 då. Jag tror att om ni översätter när ni var 12, 13 och 14. Jag skulle Ja. vilja säga att det är de känsligaste åren. Ja, då är det Och så första sortera- pussen och kyssen och allt möjligt. Och så sortera i era huvuden.
vad ni hade för skivor som var viktiga för er när ni var 12, 13, 14. Och så kan vi diskutera det i små grupper sen. Men som jag fick frågan, så att för mig så är den här oerhört viktig. Dels eftersom jag fick den av min pappa som, du vet, på den tiden så var man skilsmässobarn och jag fick tillbringa mycket av min tid med min mamma och väldigt lite tid med min pappa. Så att den här skivan som var gåva från honom betyder dels väldigt mycket för mig som människa och att det var en gåva av min pappa. Men själva skivan som sån är oerhört viktig därför att den gav mig en inblick i ett band som jag hade börjat älska ett halvår innan. Och den gav mig liksom en närvarokänsla, oavsett om det var med eller utan hörlurar, som gjorde att jag kände mig väldigt, väldigt nära bandet och väldigt nära de här konserterna som vi trodde då var äkta. Ja, ni vet. Så att för mig så var det här så viktigt. Och sen huruvida, och det har jag sagt i många poddar, jag tycker att plattan har låtit skit när jag väl har fått bra grejer. Men det är en annan historia, för här pratar vi om Bernt Månsson, 14-åringen som precis har fått skivan. Och då är den här oerhört viktig och oerhört bra. Och tack så väldigt mycket för att den finns. Vad väcker den för känsla i din kropp? Då, när jag var 14, så väckte den i mig, fy fan vad bra den låter. Vilken fantastisk musik. Och det här var helt up my alley. Det var inte djupare än så. Det fanns inget djuriskt när man går liksom i Code Gin och håller på och drar på basen eller någonting sånt. Utan det var bara en känsla av fy fan vad bra det här låter. Och vad jag tycker om den här skivan. Och att jag nu när sidan 4 var slut så vill jag gå tillbaka till sidan 1 och så vill jag köra hela från början. Det spelar ingen roll hur många gånger jag hörde den. Den var fantastisk varenda gång. För det är ju en sån här skiva som jag kan... Det är en sån här skiva man kan få brist på ibland. Att nu måste jag lyssna på den. Och jag förstår inte varför den kommer. Det är samma på första skivan och Alive. Nej, nu måste jag lyssna på den. Och så trallar man med och så kan den bara gå. Och så vet man precis var man är någonstans i konserten och allt det här. Så att det är riktigt häftigt. Marco, får jag fråga dig? Du är några år yngre än vad jag är. När du var 12, 13, 14, vilka var de viktigaste skivorna för dig då? De där som bara är en del utav ditt DNA? Då? Ja, det var fortfarande Alive. Och sen var det väl Rock'n'Roll Over också, Destroyer. Ja. Kom inblandad och första skivan var med hela tiden. Men de var viktiga. Och sen var väl Love Gun och det var väl därefter, för då kommer du till den här brytpunkten där jag började upptäcka annan musik. Ja. Att det finns ju andra band som kan låta lika hårt och man upptäcker det. Och så upptäcker man att Kiss är inte det hårdaste bandet i världen. Ungefär. Och det finns andra band som väcker intresse. Men sen måste jag försvara då de här låtarna på Alive 2 som är den här Studio 4 som jag gillar väldigt mycket. Som aldrig fick någon chans överhuvudtaget. Som bara är någonstans, för att när jag hör dem live, det är ju ståpäls som All America Men. Det är ju ståpäls på en gång, det går jag igång på. Och det hörde ni väl i Trollhättan också när jag råkade få säga, nu jävlar, nu är det kört. Vi fick sopa upp liksom de här fläckarna som var över. Musik är väldigt viktigt, det ska ta tag i en på något sätt. Men jag har ju alltid sagt det att hvis du hade haft en hel skiva som är lika bra som sida 4 på Alive 2 så hade du haft den bästa Kiss-skiva. Ja, för Nils, tänk vad mycket låter. Du har den där fjärde sidan och så har du alla soloskivorna. Tänk om du kunde använda allt det till en skiva där 78. Plocka ut det godaste där så blir det ju en riktigt bra skiva. Men en fråga bara. Känner ni att ni har blivit typ uppfostrade av Kiss på något sätt? Jag gick i musikutbildning. Jag har en ganska rolig storm där, för jag gick en musikutbildning i Växjö 2020 eller när det var. Och då och då var det en kille från, han var från Stockholm tror jag, och han var stort Kiss-fan. Vi var 2 Kiss-fan på den där utbildningen. Och då åkte jag ner dit och en gång i månaden och så gjorde man sjöng upp och man spelade instrument och höll på. I alla fall. Och han skulle spela basgitarr. Vi hade ju då basträning. Man skulle klara några låtar för en baslärare. Och han fick ju underkänt.
Och han var jätteduktig på att spela, men han vägrar spela med fingrarna. Och läraren sa, nej du ska spela med fingrarna. Nej, då sa han, Gene Simmons spelar med plektrum. Då ska fan jag spela med plektrum också. Han gav sig inte. Då fick han underkänt. Och han var så förbannad så han gick till rektorn på den där universitetet i Växjö. Och så sa han, det är helt okej. Han fick ju rätt. Och sen sa han då efteråt, ja jag fick ju godkänt, men jag brukar få lite problem. För jag brukar köra Gene Simmons taktiken på allting. My way or the highway. Så han hade så. Jo, men vad jag menar med uppfostran, alltså, för mig var Kiss en drivpunkt för mig att inte hitta på dumheter och sådana saker. Ja, det vet jag fan om det var stoppa dumheter för Jo, min men del. alltså börja spela i band och såna här grejer. Det är på grund av Ja, du tänkte så, okej. Ja. Ja. För Gene var ju läromästare på andra saker där, så att det... Jo, men Och den alltså, banan ska vi vad jag inte menar med. med dumheter, men alltså på 70-talet när man... Hur gamla var vi då? Typ 13 år i slutet av 70-talet liksom. Då började liksom folk runt omkring en röka braj och massa jävla grejer. Alltså, och jag gick ju liksom åt ett helt annat håll. Så folk var ute och festade och rökte braj, då var jag i replokalen och spelade istället. Det är det jag menar med uppfostran. Ja, men jag skulle vilja säga då, nu har jag sagt att jag ska hålla mig kort, men jag tänker att det har ju påverkat en jättemycket. Jag vet inte om uppfostran är rätt ord, men, nej, men influerat den på många sätt. Och jag skulle säga att Kiss har gjort att jag blev intresserad av musik så pass att jag lärde mig att spela trummor, bas, gitarr. Och det också influerat mig att tycka om att leka med ord, skriva, vara kreativ. Sen fick det mig också visuellt intresserad, så jag gillar bilder. Och det ledde ju till att man blev intresserad av film. Och så lite läskigt är att tänka på hur mycket Kiss har påverkan. För mig i nutiden använder jag ju allt det där på mitt jobb, va. Jag har bild med eleverna, då kommer jag alltid rita Gene Simmons eller någon Ace-gubbe där. Jag har musik, det är klart man måste spela introt på liksom War Machine när man ska lära dem spela på gitarr. Alltså det är fortfarande så nära mig, och jag kan använda alla de där grejerna i mitt yrkesliv, och det tycker jag är ganska häftigt. Men är det inte så för dig också när du står och har lektioner för barn, att du kliver ju in i en roll där det är? Jag har ju den typen av yrke också, att jag utbildar människor. Och min scenvana allting har jag fått på grund av Kiss helt enkelt. Och på grund av att jag spelar band och sånt där, Du gör väl inte höftjuck där på folk. scen bara, va? Nej, jag brukar stå och dregla blod Plötsligt där. rycker du till så Nej, här. jag står och dreglar blod där. Spruta eld. Men jeg kan si også at det egentlig kan ha gått andre veien, for jeg var jævlig flink på skolen til jeg begynte å bli så jævlig interessert i musikk. Så det er jo sånn der, kanskje jeg egentlig hadde gjort det jævlig bra på skolen og fått en jævlig fet jobb og tjent jævlig mye penger. Og det er Gene og Paul sin skyld at ikke jeg har gjort. Men samtidigt, jag fick ju höra här ute Åse jag var ihop med. Jag har aldrig tänkt på att jag pratar inte så mycket i Kiss förutom i podden. Och så säger Åsa så här, du har aldrig reflekterat på det där, men du har mycket såna här hänvisningar till Kiss. Nej. Jo, i vardagslivet så har du mycket hänvisningar till Kiss. Ja, 75 var det där. Och vem går och berättar sånt där till någon? Det är totalt ointressant, som Åsa sa, att Kiss har spelat på Gröna Lund 76 när vi var där. Det är totalt ointressant. Vem går och berättar någonting sånt till någon? Ja, fast det är dina referenser. Ja, men det är mina referenser. Men sen kommer det ju så här, ja, Kiss tog av sig sminket 83. Och vad ska jag med den info till? Och då tänkte jag, nej men så mycket har jag inte. Men hon tyckte att jag hade väldigt mycket Kiss-referenser i mitt Men liv. husker du bedre hva som har skjedd opp gjennom årene enn hva andre gjør ellers? Ja. Man hänger ju upp det på de där årtalen. Ja, men det är med mig också. jag Jeg husker hva som har skjedd i forskjellige år. Andre er sånn, hvordan helvete husker du det? Nei, men det er på grunn av at, og det er ikke bare Kiss, men det er musikk generelt, at jeg forbinder det med forskjellige ting, med musikk. Precis samma här. Ja, men så är det ju viktigt. Johan Wallin, du har inte sagt vad Alai betydde för dig. Du var bara tyst där uppe i hörnet. Ja. Betydde det någonting eller la du bara den åt sidan? Ja, jag har inte hört den.
Ja, men alltså... Originalskivan. Originalskivan. Ja, det är- ja. live. Så. Ja. Vad fan gör du på den här podden? Ja, nej, men det har inte haft så jättestor betydelse. Jag gillar ju bootlegs, så att ja. Du envisas med ditt jävla 80-tal jämt. Ja, alltså. jo, men det är det. Ja. Ja. Men han är men- ju... Jag förstår det, för att Ja, jag tänkte Johan är säga ju också. yngre. Ja, Han det är är yngre, exakt. ja, men han måste ju hitta rötterna i det här. Ja, Ja, men men även då absolut. Wildwood har jag hört Ja. tidigare. Davenport. Ja, men det är inte den vi pratar fortfarande om vad den här skivan betydde för dig. Ja, Alive. Originalet. Ingenting Ingenting? egentligen. Nej. Oj! Bootlegs. Det här är ju min barndom. Ja, Ja, men- din ja, och Ja. min, men inte Och min. Johans. jag är för fan Johan, född då. Ja, Johan, men du när måste ju var 12 återhämta dig och ta tillbaks den där. Johan, när du var 12, 13 och 14 år, vilka plattor var det som betydde mest för dig just då? Animalize och Lick It Up. Asylum, Animal Nej, men låt honom få prata här nu. Förlåt, jag hörde inte Johan. Animalize, Asylum, Crazy Nights. Ja. Han är i den eran, vet du. Aj, Ja. aj, aj. Jag är ju samma. Ja, och Magnus det är- är väl där också. Ja, Magnus Fredriksson är ju Ja. Animalize. Han är ju Animalize. Det är det jag stort, menar. så att det, Och, han, Ja, kommer det har ju vi- dö, han kommer ju dö om inte Pophouse släpper en box på Animalize. Då är det Men- slut Eller på så- Destroy Men Alive-podden. var det inte det här, var det inte så vi diskuterade någon gång det här att vi hade de här som hängde på 70-talet, så Ja. kom det en ny våg på 80-talet. Ja, jo då, Ja. de här generationerna, de har vi Ja. pratat om många Mm. gånger. Ja. Precis. så att Så det är inte så konstigt att man kanske inte gillar Alive på samma sätt som vi som hängde Jo, på 70. alltså jag gillar Alive, men ja. Jag gillar Alive, men ja. Nej, men jag tänkte... han gillar Alive, men Ja. det betyder ingenting. Ja, men det ni var inne på det är ganska intressant det här med, ni pratar om mitten på 80-talet kontra 70-talet. Men jag skulle ju vilja dra lite Nej, längre. nej, Det verkar som nej, att just men det här- Animalize... Vänta, det här är chockande här nu. Det här är Vadå? chockerande. Titta här. Vadå? Magnus Reuterdahl, som jag trodde var en sund människa som drack bra viner och gjorde han håller med Johan. Han har ju Nej, druckit ganska många vinflaskor står det här i Okej, kommentarer. okej. Ja, okej, tror ja, att det- ja. Nej, men Okej, det jag det skulle är väl vilja det som säga är att förklaringen. det som är Okej. spännande, och det här kan man ju jämföra med Norge också nu när vi har Nils med Ja. oss. Men just Lick It Up anser många är kanske en bättre skiva än Animalize. Men den hade ju långt ifrån samma genomslagskraft i Sverige som Animalize. Animalize har gjort jättemånga till livstidskiss-fans. Asylum har inte heller samma genomslagskraft. Så det var Det- någonting med Heavens on 84. fire. Men, Är det men, Heavens da- on Fire som är till grunden Ja. för allt liksom? Ja. men der Kända tror jeg det från er TV. ekstremt forskjell på Norge og Sverige. For Ja. i Norge så har du egentlig den generasjonen Kiss-fans som Bernt og Marco, og delvis jeg på en måte, som ble sånn fans 76 til 78. Eller så ble nesten alle andre fans i 1980. For Unmasked i Norge var Unmasked var omtrent som Australia i Norge. Altså, det var helt Men du- ekstremt stort. Ja, det har vi hört tidigare Nils, men varför blev det så? Var det med i något tv-program? Visar de någonting i Norge från 80? Hur kom man åt den här skivan? För det var ju inte alls samma sak i Sverige 1980. Nej, med ingenting. Anna. Nej, det är usch. Nei, men jeg Kjent- tror, jeg tror det er mye av- så Poster hadde sikkert en del å si, men samtidig så hadde det ikke vært i Norge før. Så det ble den første konserten, akkurat som ok. Kiss var i Sverige i 1976. Sant? Jaha. Mm. Men Första Shandy, gången. men Shandy var väl en stor hit i Norge också, va? Ja, den kom rimelig bra, men Unmasked solgte også veldig bra. Ja, den så- ja, De den eldre solgte- solgte jo veldig bra i Norge. Den solgte jo til sølv før den ble utgitt. Ja, det är ju tur att ni har hittat oljan sedan dess i alla fall och fått kanske lite mer vett i huvudet. Alltså, det är tur det. Men det er jo faktisk det er også Unholy er jo den singelen som har ligget høyest i Norge på listene i det hele tatt. Unholy. Den var Ja. 2 i Norge, men du sa att det var liksom upp som en sol och ner som en pannkaka Ja. i Sverige.
Det Det är var klart. egentligen, det var inte som Heavens on Fire Kiss. Den var ju aldrig så högt uppe, eller i Sverige menar jag. Den var ju aldrig så högt uppe på, men den påverkar ju under en lång tid. Vad jag förstår Men- i men Norge fan- så var Unholy upp och ner och ingen fattar sen. Liksom. Men både Shandy och I Was Made låg en god stund på listan. Ja. Jaha, Men jag Unholy var jag bara visste upp att och du ner var en och sån här vände. smygare på I Was Made. Du gillar den verkligen. Jag För vet jag, det. jag Jag spelade ju innebandy när Animalize kom. Jag var på en sån här dygnet runt turnering i Upplands Väsby. De förstörde den för det, kommer Ja, jag ihåg. grannklubben som sov bredvid på sovsäckarna. De körde Heavens on Fire hela tiden. Det var helt rätt. Hela tiden. Det var bara den låten som gick. Dygnet runt. Man bara, vad fan är det? Här kommer det här första gången du besökte Norge. Ja. Stämmer det? Det kan vara det då. Alltså ska vi börja stänga i alltihopa här nu? Och Yes. så är det nästa live vi kör. Det är faktiskt den 23. Det är ju Tisdag. snart. Ja, det är på tisdag och då kommer vi 21.30 och då är det bara massvis med jidder. Mm. Vi har Ska vi ingen- ska vi ta med några idéer var och sig, eller styra upp det där, eller hur gör vi? Nej, Men det är det var- öppen podd. Okej. Rundabordssamtal. Jag Det var har väl ett som så här- önskemål. Jag har ett önskemål om den podden. Vad är det då? Jag tycker vi kan ranka våra 5 bästa Kiss-konserter. Som en start bara innan de kommer igång och Våra ställer 5 frågor. bästa Kiss-konserter? Ja. Ja, det kan man ju... Ja, jo, men det kan man göra. Det Ja. kan man göra. Det- Som en Det som- start liksom innan de kommer igång ordentligt. Mm. Det som vi har pratat om, som jag minns i alla fall, det var att den här livepodden den 23, den ska till stora delar handla om er tittare och er lyssnare. Ja. Ja, För att, en för att öppen nu har det- podd. Ja, nu har det så att ni har skrivit jättemycket. Jag har inte haft en sucke att hänga med, för det ser bara Nej. fluff. Så att, Men vi kanske kan göra en tråd på NK där vi kan skriva ämnen vi kan ta upp på den 23, uppesittarkvällen. och om ni har frågor om oss, frågor om podden, frågor om vad det nu kan vara för någonting som har med det här att göra. Ja, det Jag var svarar bra- de som bra. ville ha den ju. Ja. Nej, men bra Bernt, det var ju det vi hade snackat om. Ja. Det hade jag nästan glömt bort, för att vi pratade om att vi skulle ha ett löst format. Ja. Men om ni som lyssnar har intressant och spännande ämnen så kommer vi kunna glida över i det och prata med er istället. Bra Bernt. Ja, vi har Ja, några säkerhetsämnen beredda, men samtidigt så får de komma med ämnen hur mycket Ja. de vill. Och är det tvärflöjta då som är säkerhetsämnet? Ja, eller? de kan ta upp tvärflöjten. Hur mycket tvärflöjt spelade du i Trollhättan egentligen? Ja, precis. Det vet de ju inte vad du gjorde i rummet sen. Nej. Och ifall vi spelade Som tur flöjt var eller inte jag i rummet hela tiden, så jag vet ju inte vad som hände. Vi kan ju ha flöjtat. Men- Det vet man inte. Vi kan ha- En annan sak vi ska lyfta. Ja. Vi har legat mellan 75 och 100 tittare konstant hela tiden. Ja, det var ju tur att du sa det, för nu vart jag orolig när du började säga att vi har legat. Roger, nej, men Roger är så fascinerad med de här tittarsiffrorna. Du är så här värsta Ja, men statistiker. Du säger det varje älskar ju- avsnitt. Jag älskar statistik. Ja, där har vi det. Det har vi, Ja, det då har, förstår jag. följer du med på hans resor, Ja, då hör då du förstår statistik hela tiden. Då Och så förstår blir han jag så vad det beror på. och sen är det bästa, roligaste godbiten med Roger när han kör sig, det är när han själv blir chockad av sin egen statistik. Och shit! Ligger ju jättebra till på topplistan här. Ja, men det är ju du som har skrivit manus. Ja, men det är att jag glömt Men du, bort. alltså Det det är tycker så jag är rolig bäst. kommentar här. Kolla den där sista kommentaren, kan du inte lyfta upp den? Det är ju så Vad är det? roligt. Daniel, sjuk står om basläraren i Växjö. Då jag också gick där och hade just honom. Första lektionen vi hade så kastade han mitt plektrum mot väggen och sa sådana behöver vi inte. Jätteroligt. Ja, han såg ut som Super Mario, om det är han. Ja, det är han. Han misstänkte att nu är det en sån där jävla Gene-fanatiker här igen. Han måste Ja, vad bort. kul. Ja, men då tackar vi för oss idag då, och så stänger vi ner podden här nu. Och kommer vi se allihopa här den... Ja, om 4 dagar va? Ja, Det hoppas kommer vi vi se på. allihopa. Ja. Nils också. Ja, hvis du är hemma så kan jag Ja, säkert ja. pröva att få komma på. 21.30 är det då i sådana fall, så att alla är välkomna. Då. Julvaka.
Vi får göra något Julvaka. porr för den också. Då måste Det vi är ha bra. såna här på oss. Vill någon säga några visdomsord? Julkalendern, ska du säga några visdomsord innan vi stänger ner? Ja, det kan jag absolut göra. Julkalendern föddes ju av en fråga som sen blev verklighet. Men det som är väldigt viktigt nu att ta upp är att det finns just nu 19 stycken avsnitt. Det kommer finnas 24. Och vissa av de här avsnitten har intressanta twistar. Men det öppnar för diskussioner därför att det finns många ämnen som jag har tagit upp som jag känner att ni kanske inte har reagerat på. Jag är till exempel väldigt intresserad av det här med plektrum som var, jag tror det var gårdagens julkalender. Det handlar om plektrum och hur det har gått ifrån att ett plektrum som Paul Stanley hade 75 är värd en smärre förmögenhet, medan idag så får du samma plektrum för en 5. Det är jag förvånad över. Jag är förvånad över att inte Roger Nilsson har varit och skrivit någonting där. För jag tror att han blir skadligt upphetsad utav att få höra om den frågan. Jag är fascinerad. Jag trodde du skulle säga några trevliga visdomsord. Och här kommer Ja, det det kommer. ren reklam Ja. för julkalendern. Jag måste ju säga till Bernt i varje fall, du har ju mycket grymma saker alltså i din samling. Ja, det har han. Men, Ja, men jag fick höra en annan kommentar. Han var förskräckt hur du behandlade dina bilder och affischer. Han kastar ner dem på golvet bara så här. Han var förskräckt. Han sa, vad gör han den där mannen? Det är drama. Man måste ha drama med. Ja, du måste ha drama med. Okay. Ja, ni såg ju hur jag kastade mina kissböcker. Ja. Och det fanns en viss symbolik i det här. Jag slängde en bok av Kurt Wurtz. Det var väldigt medvetet jag slängde den. Ja. Fick du upp dem sen igen då? Det får man se om man tittar på Ja, du såg epilogen. inte så vig ut Nej. i efterspelet. Det såg Nej, väldigt jag gjorde svårt inte för det. dig. Ja, Jag tänkte nu Men- kommer de Jalla. ligga där. ja. Nej, så att det finns väldigt många intressanta ämnen. En del kan tycka att vissa är lite småtöntiga, men de är alla genomtänkta på ett eller annat sätt. Vissa är ifrån min förvirrade hjärna och vissa har blivit inspirerade av andra som har tyckt att gör du ett avsnitt om det här. Och den som vet, den vet. Mm. Men jag vill knyta ihop den påsen genom att säga att det första avsnittet som ni såg den 1 december kommer att knytas ihop den 24. Och så får vi veta, får de varann på slutet eller inte? Eller det kanske inte ens är någon som ska få varann, för det kanske är en sån julkalender. Det vet vi inte och det får vi veta den 24 december klockan 8 på morgonen. Men kommer det inget bonusavsnitt då? Nej, men jag märkte att Bernt kommer inte bli inbjuden till Ring klocka ring, för det skulle han aldrig klara av, det talet. Eller hur Bernt? Du skulle inte klara av det. Jo då. Nej, jag tror det. Jag var ju otroligt, jag har ju till och med läst dikter i julkalendern. Ja, det vet jag. Det har jag hört. Ja. Så att det. Och- Men nu tackar vi Bernt för det. Är det någon annan som har någon julpoäng och slutpoäng förutom Bernt? God jul. Nej. Nej, men jag tänker att vi måste ju tacka alla lyssnare. Ja, det ordentligt ska vi göra. här. Det är ju Det ska vi göra. jätteroligt med en sån här livepodd när ni är så delaktiga. Det är flera av er här som vi har sett tidigare också, att ni är återkommande och kommer att titta på oss flera gånger. Och, Det är jättekul, och sen tycker jag också att vi i panelen kan vara med och skicka in lite meddelanden och svar även i chatten medan vi poddar om man har möjlighet. Det är svårt för Marco som håller i liksom tåtarna, men vi andra kan vara med lite där och kommentera också, tycker jag, nästa gång. ja, det får ni vara gärna. Så att det vi tutar och kör på lördag tänkte jag säga. Fan, vad är det? Tisdag. Vanans Marco. Tisdag Ja. 21:30. Ja. Marco, jag måste bara fråga en sak. Var någonstans kunde man se den här julkalendern som jag pratade om? Var var det någonstans? Och det är på YouTube och på TikTok. Nämen? Ja, på TikTok följer de det. Där, kommer det mycket, där har du mycket unga tjejer som gillar dig. Oj, då kanske jag ska ha kammat mig lite bättre med andra ord. Nej, de tycker det är en fin gosig man, skriver de allihopa. Där. Han ser så gosig ut som man skulle gosa mycket med honom, skriver. Så att då tänkte jag så här, så går jag in och tittar på profilen. Ja, men det ser bra ut. Hon kan fortsätta att skriva. Var det Roger förresten som ställde en fråga som jag inte svarade på? Finns det bonusavsnitt? Ja, Ja, i mitt huvud finns det bonusavsnitt. Ja, jag är lite tveksam om det finns bonusavsnitt, för att du har haft väldigt svårt att få fram de här avsnitten. Man har fått slå med piska så här på dig. Jag blir piskad, men då Ja. blir det bra. Då blir Ja, det kvalitet. men det är inte bra att du tycker om att bli piskad för att skapa resultat. Det är inte bra där. Men Kanske det är det som kommer i bonusavsnittet då?
Ja, jag har ju sagt att vi skulle göra de här Marcus som grejerna. piskar Bernt, det Ja. vill man ju se. Och så säger jag, har det kommit något än? Nej, nu stänger vi ner. Nu var det för mycket. God jul och vi hörs på Tisdag. tisdag 21:30. Fan vad Ja, svårt och det är gör med vi det inte det så god jul. Ja, men det gör vi. God jul. 21:30. Alla som är med här ska vara med då. För det är därför vi är sent ute, så ni behöver inte titta på Bingolotto. Nej, fy. Nej. Så välkomna till oss. Ha det så gött. bra.